Kampen i Kumo 1939-1940. Jalmar Sillasvo. Kriget hotar våra gränser. Det är geografiska läget. Kartbild 1. Kumo vackra gränsocken är belägen på höjden av Kajana stad, med som Salmi som närmaste granne i norr. Naturen präglas här av höga skogklädda fjällryggar, varor och av Sotkamostråtens vida vatten vilka delar socknen i tvänna hälfter. Befolkningen utgöres av idoga ödemarksbor, vilka under en hundraårig, i kamp förvandlat de forna öde och svedjemarkerna till bestående odlingsjord. De vidsträckta, yppiga strandängarna skapade betingelser för en blomstrande boskapsskötsel. Andlösa skogar invid flottningslederna gåvo befolkningen arbete och inkomster. Sålunda hade denna forna tjärbrännarsocken vid tiden för utbrottet av vårt vinterkrig nått ett visst välstånd, som sedan av ett grymt krig så obarmhärtigt slogs i spillror. Socknens vägnät gynnar i alla avseenden inkräktaren. Från gränsen löpa tvenne vägar parallellt västerut till KYRKB den nordligare förbi Kikinkoski, den sydligare via Sannajärvi och Rasti. Från Kumo vackra och välmående KBI erbjöds tillfälle att fortsätta åt tvänna håll, åt väster i riktningen sotkamo och samt åt nordväst mot Hyrynsalmi, i ryggen på Somsalmis försvarare. Från landsvägen Sannajärvi-Rasti leda två utmärkta landsvägar till den Karelska järnvägen, den ena till Nermes, 60 km, den andra till Leksa, 88 km. Förutom dessa huvudvägar leda från gränsen talrika mindre vägar till den i gränsens riktning löpande landsvägen som Salmieleksa. Av dessa vore de farligaste vägarna de, vilka tog sin början nästan vid gränsen och ändade i Lentira och Sumsa. Det var känt att från Murmanbanan går en förstklassig bilväg till Repola, beläget endast 30 kilometer från gränsen och att denna väg hade fortsatts via Kolvasjärvi ända fram till gränsens omedelbara närhet. I Repola fanns enligt uppgift en rätt stark garnison samt ett flygfält. Av en längre norrut, från Omelia och Rokula, ledde vintervägar till finska gränsen. En jämförelsevis tät bosättning omkring Liksajärvi, framför allt i Repola, gynnade även vintertid en koncentration av trupper i denna riktning. De extra reservövningarna Då vårt politiska läge i oktober 1939 förmörkades kallades även till Kumo, liksom till andra hotade gränsocknar, reservister till tjänst. Till chef för övningstrupperna förordnades chefen för Kainu överste löjtnant Frans Ilomäki, som anlände till Kumo den 8 oktober. Såsom kader och utbildningspersonal för trupperna fungerade officerare och underbefäl vid Kainu gränsbevakning samt kretscheferna för omnejdens skyddskårer. Enligt planerna uppställdes en avdelta bataljon, vilken erhöll numret 14. Därjämte skapades erforderliga underhållsförband. Trupperna underställdes till en början den av överste Rapana kommenderade Nordkarelska gruppen, vilken i sin tur sorterade understaben för Nordfinska gruppen. Till den senare gruppen, vars kommendör var generalmajor Tumpo, hörde undergrupperna Ilexa, Kumo, Somsalmi och Kusamo samt under denna tid även Lappland jämte Petsamo. Av Kumoborna bildades ett och två Kompaniet, chef Ercumo RS kretschef, reservlöjtnant Å. Peltola, 1. Kompani och löjtnanten vid Kaimu gränsbevakning J. Kekkonen, 2. Kompani. Till 1. Kompaniet hörde ytterligare reservister från Sotkamo, medan huvudparten av två. Kompaniet utgjordes av delar av det fredstida gränsbevakningskompaniet. 3. Kompaniet, chef löjtnanten vid Kainu gränsbevakning sammansattes uteslutande av reservister från Sotkamo. I maskingevärskompaniet tjänstgjorde pojkar såväl från Kumo som Sotkamo. Så som chef fungerade kaptenen vid Kainu gränsbevakning M, Mural, vilken sedermera i kriget blev denna bataljons kommendör. Till bataljonen hörde ytterligare en granatkastarpluton, pluton chefreservlöjtnant E. Tummeinen och en pionjäravdelning, chefreserv Fenrik N. Tammenmaa. Reservisterna hörsammade så talrikt kallelsen till övningar att vid bataljonen kunde uppställas ett ersättningskompani. Chef för detta blev reservlöjtnant K. Kasila. Bataljonen inkvarterades i KBI och väster om den. Närmare gränsen var det enligt avtal, som träffats med Ryssland, icke tillåtet att förlägga trupper. I egenskap av rättsstat höll Finland en gång avslutade fördrag i hur det tydliga tecken utvisade att ryssarna emot fördragets bestämmelser hade ökat sina trupper på sin sida om gränsen. Största delen av manskapet måste inkvarteras i tält. Männen fingo på detta sätt från början vänja sig vid ett hårt fältliv och i tid härda sig att utstå vinterkrigets svåra påfrestningar. Sedan de första förberedelserna avslutats inleddes den egentliga utbildningsperioden. Särskild uppmärksamhet ägnades åt marscher, orientering, verksamhet i terräng och krigföring nattetid. Medel att avvärja luft och pansarfaran prövades för ett aktivt avvärjande saknade bataljonen vapen. Den skyddande skogen och minrade förhuggningar utgjorde än så länge de enda kampmedlen mot flygare och tanks. Utbildningen försiggick gick till en början-kompanivning. Redan i november upptog programmet samordnade övningar och långa marscher. På detta sätt blev omännen männen vana att röra sig stridsmässigt i olikartade lägen och terrängförhållanden. De där därjämte den uthållighet, som så oeftergivligt krävdes av dem i kriget. Landskapets trygga reservister ägnade sig åt övningarna med iver och hängivenhet. Man visste att Finlands öde låg Höljt i dunkel. Måhända skulle den dag gry, då gränsbon med vapen i hand blev tvungen att försvara sin älskade hembygd. Kainu ödemarker hade ofta givit dem sina ett fattigt bröd men de och dessa härdade mäns andel i fosterlandet, nu i farans stund dyrbarare än någonsin. Ställningar utbyggas. I slutet av oktober begynte man utföra befästningsarbeten i de viktigaste riktningarna. Hittills hade gränsen varit fullständigt obefäst. Nu bragtes näset mellan Sanna Järvi och Alasjärvi i ett något sånär tillfredsställande försvarsskick. Man hann bygga ett flertal maskingevärsnästen och ett system av skyttegravar. Längs stränderna av den ström som skar näset tu, anlades taggtrådshinder. Vid Kuziuki, Kikinkoshi och Kalyuki iståndsattes anspråkslösa försvarsställningar. Också längre bakåt utfördes försvarsarbeten på flera ställen, vid Rasti och Jyrsjenkoshi, Väröjoki och Jämes. I riktningen som Salmi, i närheten av landsvägen, befästes ålinjen i Sumsa samt en del terrängpunkter mellan Sumsa och Kumo. Den ledande skälen i befästningsarbetena var kapten Murol, som hade hjälp av pionjäravdelningens chef. I riktningen som Salmi leddes arbetena av löjtnant J. Kekkonen. Ledarna rörde sig idag och natt från den ena arbetsplatsen till den andra och vägledde och uppmuntrade männen. Trots all den energi som nedlades på arbetet var dock tiden för knapp för att man skulle hunnit skapa en hållbar försvarslinje. Men förgäves var dock inte det arbete som utfördes. Till förutan hade man lyckats uppehålla och hejda fienden tills hjälp han fram till platsen. Försvarsberedskapen stärkes. Efterhand som läget blev allvarligare, förstärktes i någon mån vakthållningen vid gränsen. Till en början kallades till de fredstida vaktposternas hjälp ortens lantvärnsmän och mindreåriga skyddskorister. Senare förladdes huvudparten av ersättningskompaniet till gränsen, en Pluton till Sannajärvivägen, en till Kikinkoskivägen och en i riktningen Lentira. I slutet av oktober förflyttades på order från staben för Nordfinska gruppen hela två. Kompaniet i sistnämnda riktning, till Sumsa och Kaluyuki, för att bygga ställningar och säkra den vidsträckta ödemarken mellan Kumo och Somsalmi. Redan i utbildningsskedets början besattes de planerade luftbevakningsstationerna. En luftbevakningscentral, under befäl av Reserv en, N, upprättades i jämäs kaserner. Tjänstgöringen, som krävde såväl krafter som järvhet, upprätthölls huvudsakligen av lottor från Kumo och Sotkamo. Med beundransvärd uthållighet stod då de på sina poster till krigets slut, utan att bry sig om den bitande kölden och de ständigt återkommande bombanfall för vilka särskilt kretscentralen på kasenområdet talrika gånger utsattes. Kvinnornas andel i försvaret var här i Kumo, liksom Anorstades, synnerligen betydande. Med sina händers arbete och sitt hjärtas värme stödde de trupperna, där sådant var möjligt. De sydde underkläder åt männen, försåg och dem med sängkläder, stickade strumpor, tvättade och stoppade, kokade mat och kaffe. Lottornas energiska och outtröttliga ledare var länsmannens hustru, fru Korteniemi. Även mattorna i Kumo deltog och i arbetet till försvarets fromma. Mången Lotta följde efter krigsutbrottet med trupperna i krigets alla skeden. Inför det hotande läget besattes jämväl telefoncentralerna. Telefonnätet utvidgades i någon mån för den militära ledningens behov. Ett anspråkslöst krigssjukhus upprättades. På uppmaning av de lokala militärmyndigheterna igångsattes i slutet av november en frivillig evakuering av gränsbyarna i Kumo. Särskilt strävade man att få säd och foder förda utom räckhåll för fienden. Det var till stor lycka att man vågade påbörja evakueringen innan den officiella evakueringsordern kom. Därigenom undgick man större svårigheter och skador då fientligheterna bröt ut. Dock var största delen av gränsområdets invånare fortfarande kvar i sina hem. Den reservövning, som hölls i tecknet av krigshöstens allvarliga förebud, utgjorde en utomordentlig förberedelse för den kamp som stundade. Mången brist avhjälptes, men många brister funnos kvar de berodde på fredstidens försummelser, vilka inte kunde rättas i en handvändning. I slutet av november, då molnen mörknade och envar fattade att en blodig lek förestod, var Kumo övningsbataljon såväl i fråga om utbildning som anda beredd för sin uppgift. Däremot svarade avdelningens styrka och beväpning emot tidens och lägets krav. Ryssarna överskrida gränsen. De första skärmytslingarna. Kartbild 2. Posterna vid gränsen hade redan länge observerat misstänkta rörelser på den ryska sidan. Starka patrullier iakttogs i närheten av gränslinjen. Fasta observationspunkter hade upprättats på flera ställen och att döma av ljudintrycken befunno sig betydande trupper bortom gränsen invid vara. Radionyheterna följdes med spänning. Bortsnappandet av vakterna i Petsamo, med vilken handling Ryssland inledde fientligheterna den 27,11 1939 samt de beryktade skotten i Maynila, visade tydligt var ryssarna bero i skölden. Sent på kvällen den 29 november förkunnade radion i en extra utsändning att Molotov hade avbrutit de diplomatiska förbindelserna och uppsagt det på sin tid högtidligen ingångna aggressionsfördraget Kriget stod således för dörren. Reservövningarna förbyttes till ett krig på liv och död. Samma afton gav överste löjtnant Ilomäki kompanierna order att hålla sig beredda att förflyttas till försvarsställningarna. I första hand skulle Sannajärvi alasjärvi sköpas besättas. Genast på morgonen skulle löjtnant halonens tre, kompani samt en maskingevärspluton föras dit med lastbilar. Är kompaniet jämte en maskingevärspluton, som något tidigare hade dirigerats till befästningsarbeten i Rasti, erhöll order att marschera till Sannajärvi. Två kompaniet låg fortfarande i Sumsa, underställt Nordfinska gruppen en del därav i färd med att bygga ställningar vid Kaljuki öster om Sumsa. Natten FÖRFLÖT under brådskande förberedelser. Permittenterna kallades tillbaka. Skidorna gjordes i ordning. Patroner, första förband och järnransoner utdelades. Männens överflödiga utrustning samlades. Tälten tog oss ned. På morgonen var allting klart. Tyvärr funnos så får bilar att tillgå att endast en Pluton kunde transporteras med dem. Vid nio-tiden startade tre. Kompaniets första Pluton under ledning av storskidaren, reserv Frans Hans uppgift var att besätta sjöpasset mellan Sanajärvi och Alasjärvi samt att taga förbindelse med den närmare gränsen befintliga säkringsavdelningen, Kusijärviposten. På grund av bristen på bilar avtågade kompaniets förrättningspluton till fots, medan återstoden inväntade utlovade nya bilar samt de tidigares återkomst. Först senare på dagen inleddes transporten av kompaniet till Sannajärvi, och i skymningen kom man fram i full snöstorm. En maskingevärspluton hade sänts med som förstärkning åt infanteriet. Krigsoperationerna vore redan i full gång. De började, såsom även på andra håll, omedelbart i Kum Kumo anfölls i krigets inledande skede av 54. Ryska divisionen under generalmajor Gusevski. Den hade varit inkvarterad i Repola, varifrån den via Kolvasjärvi marscherade till gränsen. Den första sammanstötningen inträffade i gård, belägen i ödemarken cirka fyra kilometer från landsvägen. Hit hade tidigt på morgonen anlänt en finsk, två man stark patrull med order om inbyggarnas evakuering. Patrullen satt i lugn och ro tillsammans med gårdens folk och drack avskedskaffe, då ryska soldater begynte tränga in genom dörren. Den ena av patrullkarlarna, reservisten Tarjainen, slog den första inkräktaren med gevärskolven i huvudet. Ryssarna drog och sig då tillbaka till farstun varifrån de började skjuta och kasta in handgranater i stugan. Våra rådiga män och dock slänga handgranaterna tillbaka ut i farstund innan de exploderade. I längden kunde man inte stå emot övermakten. Rapport om händelsen måste sändas till posten i Kusijärvi. Efter gemensam rådplängning slog den andra kamraten, gränsvaktssoldaten Kimpimäki, sönder fönstret och bröt sig igenom inringningskedjan. Efter en stund följde även Tarjainen, men ute på gården möttes denne modige man av döden. Gårdens lillgose, som sökt skydd i sin moders famn, dog genomborrad av en kula i denna första strid i Kumo. Gårdsfolket fördes till Ryssland, varifrån de efter fredslutet fick återvända till sitt hems ruiner. Något senare fingo även den i vägarnas riktning framryckande fientliga avdelningarna känning med våra säkringsstyrkor. I riktningen Sanne Järvi blev Reserv Fänrik Karhus avdelning tvungen att inför övermakten retirera från Hiliko, där truppen låg, bortom Kuziuki, cirka två kilometer västerut. Avdelningen vid Kikinkoshi råkade även i strid och drog på kvällen sin förpostgrupp, som legat vid Hukajärvi, tillbaka till Kikinkoshi. Dagens strider gav ingen klar bild av fiendens styrka och avsikter. På kvällen förekom ingen fientlig press i någon deras vägens riktning. Endast en gles eldstrid var igång. Kölden och hungern besvärade mest våra män denna den första stridsdagens afton. Enligt senare bekräftade uppgifter deltog ett helt regemente. Infanteriregementet 118, med anmärkningsvärda förluster i den första dagens strider. Då löjtnant Halonen på aftonen anlände till Näset vid Sönajärvi var detta översvämmat av flyktingar från gränsen. Gårdsplanerna vore fyllda av hästar och slädar, kor och andra husdjur. I husen trängdes hundratals människor, bland dem även sjuka och små barn. Nya flyktingar anlände oupphörligt. Mången moder sökte förtvivlad sina barn, vilka direkt från skolan hade tvingats att fly undan fienden. Så trohjärtat hade man varit inställd på fredens bevarande, att även folkskolorna in vid gränsen fortfarande arbetade lugnt. Löjtnant Hallonen ställde alla sina bilar till dessa olyckligas förfogande och så förflyttades först alla åldringar, sjuka och barn till KYRKBYNS skyddade nejder. Även boskapsjordarna sattes på natten i rörelse västerut. Till natten bemannades ställningarna vid sjöpasset och utsändes patruller på ömsesidor om vägen i riktning mot gränsen. Dessutom brändes de gårdar och skogsarbetarbaracker, vilka lågo i riktningen för fiendens framryckning. Natten FRFLÖT Lunt. Tidigt på morgonen den 1 december gick fienden till anfall mot linjen. Ån är obetydlig och var till största delen täckt av bärbar is. En del av fienden kringgick Reserv karhus ställningar. Möjligen hade de fiender, vilka uppenbarat sig vid Lammasenvarara, vänt mot ställningarnas flank. Bitte till sinnes beslöt reservfenrik Karhu draga sig tillbaka till Löjtövara. Denna tappre krigare, vilken med sin Pluton fått stå emot fiendens första stötar, fick dock inte följa sina män. Vid uppbrottet blev han sårad i båda benen och föll i fiendens händer. Männen trodde att han stupat och senare vigdes han såsom försvunnen till den sista vilan. Först efter fredslutet. Då han med övriga krigsfångar återvände till hemlandet erhölls slutligt besked om hans öde. Viceplutonchefen, gränssergenten V. Huttunen, tog avdelningen under sitt kommando. Reträtten mot löjtövare inleddes. Vid varje lämplig plats försökte avdelningen göra motstånd. Striden var dock alltför ojämn. Fienden kunde med sina väldiga styrkor snabbt breda ut sig i flankerna. Inringning och förintelse hotade den lilla, utmattade truppen. Den ena uppehållspositionen efter den andra måste uppgivas, även löjtövara. Överste Överstelöjtnant Ilomäki hade utnämnt kapten Myrol till chef för Sanajärvi-avsnittet. Denne anlände på morgonen den 1 december till sjöpasset. Med honom följde ett. Kompaniet, så när som på Plutonen Hortling, som befann sig på spaningsuppdrag vid gränsen. Sedan han erhållit besked om att löjtövare uppgivits, beordrade kapten Myrrol tvenne grupper ur löjtnant Halonens kompani till ställningarna på Näset mellan Niska Lampi och Alasjärvi, cirka två kilometer öster om Sanajärvi. Kort därpå nådde Sergeant Huttonen med sin trötta Pluton försvarsställningarna vid Sanajärvi. Han hade på ett dygn retirerat omkring 20 kilometer. Ett motanfall sättes in. Än när de hittillsvarande striderna under rådande styrkeförhållanden inte givit någon bild av fiendens numerär, våra säkringsavdelningar vore allt för svaga för ett allvarligt motstånd, gav överste löjtnant Ilomäki genast på morgonen order åt kapten Mirol att med ett kompani gå till motanfall i vägens riktning. Det gällde att komma underfund med motståndarens styrka och avsikter och att om möjligt slå honom. Uppdraget att anfalla gavs åt ett. Kompaniet, vars bortavvarande Pluton ersattes med tre. Kompaniets fyra Pluton, Chef rik A. Korhonen. Andra lediga avdelningar stod då icke till buds. Kapten Muroles avsikt var att snabbt samla huvudparten av tre kompaniet för att insätta även det i anfallet. Lägets utveckling gjorde dock denna plan. Då reservlöjtnant Peltola med sitt kompani satte sig i rörelse från Sanajärvi, hade Sergeant Huttunen redan hunnit draga sig igenom våra ställningar. På den sista vägsträckan hade han icke haft omedelbar känning med fienden. Kompaniet ryckte fram under säkring i vägens riktning. Fienden syntes icke till. Efter att ha marscherat fyra kilometer fick spetsen eld emot sig från lossokulle. Denna kulle, kring vilken det senare stod häftiga strider, har med sina byggnader ett synnerligen dominerande läge. Söder om den finnes ett vidsträckt kärr. Reservlöjtnant Peltola formerade sitt kompani så att två plutoner ryckte fram i vägens riktning medan en Pluton kringrände kärret från vänster och en annan från höger. På detta sätt opererade Plutonerna tämligen skilda från varandra utan att ha nödig trådförbindelse för ledningens underlättande. Lusso kunde vara starkt besatt och anfallet utmed vägen hade svårt att komma igång. Fienden hade till sitt förfogande talrika granatkastare och maskingevär. Mången sårades under stormningen och en och annan stupade. Från flyglarna, där finska trupper ryckte framåt, hördes häftig skottväxling. Förbindelse saknades. Efter att ha erhållit rapport om läget gav kapten Mural reservlöjtnant Peltola order att draga sig tillbaka till försvarställningarna vid Sannajärvi, där överste löjtnant Ilomäki givit order om att upprätta försvar. De stridsordonanser, som hade att föra reträttordern till chef än för den till höger opererande plutonen, Reserve Korhonen, utsattes under vägen för fientlig eld och kom och icke fram. Därför fullföljde Reserve Korhonen sitt uppdrag och nådde Lusovaara efter att ha kringgått kärret. Då Luso inte längre ansattes från andra håll, kunde fienden nu koncentrera hela sin eldkraft mot Korhonens lilla trupp. Försöken att komma i förbindelse med löjtnant Peltola kunde naturligtvis inte lyckas, än när denne redan höll på att retirera till Sannajärvi med sin huvudstyrka. Fiender begynte visa sig på alla håll. Den lilla plutonen var i en farlig belägenhet, avskild från sitt kompani. Den kallblodige fänrik Korhonen höll dock plutonen fast i sin hand och under järva skärmytslingar lyckades det honom att helskinnad komma tillbaka till Sannajärvi, två att tre timmar efter kompaniets huvudstyrka. Dagens strider hade klarlagt att vid Sanna vägen stod ungefär en bataljon, medan en mindre styrka opererade i riktningen Kikinkoski. På sistnämnda avsnitt hade vår säkring Ånyo skjutits fram till Hukajärvi, på vars östra strand endast fiende patruller hade observerats. Den första egentliga striden var över. Den gav icke önskat resultat. De i striden insatta trupperna förslåg ej till att slå fienden. Till förberedelserna hade inte funnits tillräcklig tid. Stridsandan slogs dock in ned av detta. Trupperna hade fått sitt eldprov. Deras nerver hade hållit. Med tillförsikt bemannade man de befästa ställningarna vid Sannajärvi. Fientlig anstormning mot Sannajärvi. Följande natt stadfäste för nordfinska gruppen överste i Ilomäkning, redan givna order att hålla ställningarna vid Sannajärvi. Natten FÖRFLÖT överallt lugnt. I ledningen inträffade den 12 en viktig omställning. Trupperna i Kumo avdelades till en särskild grupp, vilken efter sin kommendör erhöll namnet Gruppen Ilomäki. På morgonen den 2 december inleddes fiendens häftiga anfall mot Sanna Järvi ställningen Även artilleri var nu med i leken. Pjäserna utgjordes av 76 mm bergskanoner, som i bärsadlar förts med trupperna. Tidigt på morgonen öppnade artilleriet eld mot terrängen omkring Reschkavara, där det emellertid inte fanns några finska styrkor. Då denna oskyldiga backe beskjutits i några timmars tid, började infanteriet gå fram. Enligt bekräftade uppgifter insatte fienden redan sitt andra regemente, Infanteriregementet 81, i striden. Ett tredje, Infanteriregementet 337, utförde vägarbeten bakom linjerna. De två grupperna i upptagställningarna drog och sig under strid tillbaka efter att ha bränt gårdarna öster om vattendraget. Niska bro sprängdes och fördämningen ovanför den förstördes. Brusande steg vattnet och bröt istäcket. Medan eldsvådorna flammade i öster inväntade försvararna anfallets utveckling. Man behövde inte bida länge. Vid pass klockan 11 visade sig de första fienderna på strömmens andra sida. Denna dag gjorde infanteriet ännu inga stormningsförsök. Endast spaningsförband visade sig i skogsbrynet mitt emot. De rörde sig så oförsiktigt att talrika fiender blev och kvar stupade på fältet. Mången spanare, som klivit upp i något träd, fälldes med säker eld. På eftermiddagen riktades granatkastareld mot våra ställningar den var än så länge planlös och åstadkom inga skador. Det fientliga artilleriet, som redan på morgonen varit i verksamhet, var tydligen sysselsatt med att flytta sina eldställningar närmare och kunde därför inte skjuta. Överstelöjtnant Ilomäki hade på dagen själv anlänt till sjöpasset vid Sannajärvi och stannade kvar ända till slutet av detta stridsskede. Natten till den 3 december är FLÖT lugnt. På morgonen konstaterades att fienden i skydd av mörkret hade skjutit fram grupper och tunga eldvapen till gläntorna vid stranden rätt nära strömmen, särskilt på Sannajärvisidan vid ruinerna av Niska Gård. Vår eld fördrev fienden till skogen. Mången blev liggande på drivan. Inom kort började granatkastarna återge eld och till de slöt sig en ensam stridsvagn som med sin kanon besköt våra ställningar. Talrika maskingevär akkompanierade. Denna beskjutning varade en timme, varefter den plötsligt upphörde. Från skogen hördes nu kommandoråp och skrän. Ett par plutoner ryckte därifrån an mot våra taggtrådshinder. Gevärselden fördrev dem med lätthet. Vid som Salmi använde ryssarna nästan samma taktik. Avsikten med ett sådant skenanfall var att få våra maskingevär att blotta sina positioner, så att artilleriet och granatkastarna kunde belägga dem med eld. Dylika skenanfall jämte åtföljande eldförberedelse upprepades flera gånger ända fram emot aftonen. Målet nåddes icke. I själva verket användes icke maskingevären en enda gång i Sannajärviställningarna. ställningarna Först efter det ryssarna företagit en vidsträckt omfattningsrörelse tvingades Sannajärvis försvarare att retirera. Inledande strider i kikinkoshi avsnittet Anfallsriktningen över Kikinkoshi hade från början tillmätts en underordnad betydelse. Vägen skyddades, så som redan nämnts, av endast en Pluton under reservlöjtnant Rainio. Plutonen befann sig i bristfälligt utrustade försvarställningar vid Kikinkoshi. En grupp hade skjutits fram till Hukajärvi. Den 2 december överfördes hit som förstärkning de delar av ersättningskompaniet, vilka befann sig i kyr -Kb två gevärsplutoner och två maskingevär. Chef var reservlöjtnant Kasila. Den 3 december på morgonen tvingade fienden förposten, vid Hukajärvi, att draga sig till Kikinkoski. Omkring klockan 13 började ett anfall med ungefär ett kompani styrka mot ställningarna vid Kikinkoski, där reservlöjtnant Kasila stod med sin avdelning, vilken räknade endast 40 man. Småningom blev och försvararna inför hotet att inringas tvungna att vika tillbaka. Fänri Katajas Pluton ur avdelning Kekkonen vid Sumsa kastades nästa dag till hjälp. Det oaktat fortsatte ryssarna sin framryckning, stödda av kavalleriförband och lätta stridsvagnar. Den 5 december hade Polvela redan erövrats och samma dag retirerade våra trupper till Varyuki. Ån är smal och grund, långt mindre ägnad för försvar än Chikinskogil-linjen. I någon mån hade dock ställningar utbyggts. Fiendens snabba framryckning i kikinkoshi avsnittet hotade allvarligt såväl de vid Sannajärvi opererande huvudstyrkornas förbindelser som Kumo KBI och den i riktningen Lentira pågående evakueringen. Inför detta hot beslöt nordfinska gruppen den 5-12 på anhållan av överste löjtnant Ilomäki dirigera huvuddelen av David Sumsa liggande kompaniet Kekkonen. Två Plutoner till Väröjoki. En Pluton kvarlämnades i Sumsa som säkring och skydd för evakueringen. De övriga Plutonerna förflyttades med lastbilar och kom fram sent på kvällen. Alla styrkor i riktningen Kikinkoshi underställdes löjtnant Kekonens kommando. Då löjtnant Kekonen anlände till Väröjoki var läget där ytterst bekymmersamt. Vägen var fylld av flyktingar och boskap, vilka på grund av Reservlöjtnant Casillas snabba reträtt med knapp nöd hunn och undan fienden. Vid vägkanterna såg oss utmattade och slutkörda kor. I öster upplystes himlen av lågornas sken. Reservlöjtnant Casilas av flera små avdelningar sammansatta trupp hade redan börjat reträtten västerut från Väröki. Fientliga avdelningar hade brutit sig in i våra ställningar. Löjtnant Kekkonen visade sig vara rätta mannen att bemästra situationen. Han gav omedelbart reservlöjtnant Kasila order att samla de retirerande avdelningarna och kasta fienden tillbaka till östra stranden av Värejoki. Motanfallet lyckades. De redan övergivna ställningarna bemannades ånyo. Männen fingo ny iver och tro då reträtten avstannade och order om anfall gavs. För att stabilisera läget vidtog löjtnant Kekkonen följande åtgärder. Avdelning Kasila stannade kvar i Verriuki-positionen. Kekkonens eget kompani, 2-kompani, med undantag för en Pluton, grupperades under reservlöjtnant Paul Ipatis ledning norr om landsvägen. Då fienden som vanligt gick till anfall utmed vägen, skulle reservlöjtnant Ipati anfalla den i striden engagerade fienden i flanken. Anfallsivern var stor. Man hoppades att följande dag, självständighetsdagen, kunna tilldela fienden ett kraftigt slag. Vare sig det berodde på trötthet eller försiktighet, så anföll fienden inte den 6 december. Möjligen hade man upptäckt reservlöjtnant Ipatis anfallsgrupp i flanken. Löjtnant Kekkonen sände denna dag patruller ända fram till Kikinkoski för att rekognoscera och minera landsvägen. Natten till den sjunde satte fienden in ett svagt anfall. I skydd av detta drog han sig tillbaka ungefär 10 kilometer ända till Polvela. En avdelning upptog förföljelse. Efter att ha erhållit förstärkningar övergick fienden åter den åttonde till anfall och tvingade vår framskjutna avdelning att nästa dag retirera till utgångsställningarna vid Väröjoki. Dessa mellandagar utnyttjades till organisering av försvaret. Ålinjen, som var en ofördelaktig försvarsposition, blev förpostställning. Det egentliga försvaret förladdes till Tyrävara, som i all hast befästes. Striderna i Sannajärvi fortsätta. Emedan ett frontalt anfall trots styrkeförhållandena skulle bli dyrbart för fienden hade man att räkna med försök att kringgå försvarsställningens flanker. Detta var möjligt antingen runt Sannajärvi eller runt Alasjärvi. Isarna började även dessa dagar bära, dock knappast ännu trängen. Den förstnämnda kringgående rörelsen var längre, men leder genom bebyggda trakter vilket var ägnat att underlätta truppernas framryckning. Den senare är kännbart kortare, men på vägen måste Lohenjokiå, som ännu var öppen, överskridas. Vardera rörelsen gick ut på att avskära våra huvudstyrkors förbindelser i Lulati. Fienden var även med sina massor i stånd att utföra båda omfattningsrörelserna och sålunda få Murulés avdelning i en säck. I vilket fall som helst måste båda riktningarna säkras. Till Sanne Järvi sändes den från gränsen, retirerade posten. Dess uppgift var att hindra trafiken på Sannajärvis isar och avpatrullera sjöns södra och västra strand. Säkringen av området mellan sjöarna Alasjärvi och kärlkärnen uppdrogs åt reservlöjtnant Peltolas kompani. Dess huvudstyrka var förlagd väster om Kannasgård. En del fördes fram till Louenjushima-linjen. I försvarslinjen mellan Sannajärvi och Alasjärvi låg och två plutoner ur kompani Halonen, förstärkta med två maskingevär. Den 4 december på morgonen observerades att fienden i skydd av nattens mörker hade gjort några öppningar i de taggtrådshinder som löpte öster om strömmen mellan de två sjöarna. Dessutom hade pontonsäckar transporterats till strandbädden. Avsikten var att i skydd av elden slå en bro över strömmen. Försöket lyckades dock inte. Så snart det ljusnat på morgonen hördes åter det förhatliga ljudet av stridsvagnar på anryckning. Den föregående dagens lek vidtog ånyo, nu endast hårdare. Flackartilleri, granatkastare och även fältkanoner började sin trumeld. Ett stort antal tanks uppenbarade sig. Framför och bakom ställningarna samt på sjöns is regnade oupphörligt stål. De mäktiga träden bröts av som tändstickor. Den vita snön vevlade upp i luften då granaterna slog och ned. Otaliga maskingevär och snabbelsgevär kompletterade denna djävulska musik. Elden varade med små avbrott i fem timmar. Under pauserna kände sig små infanteriavdelningar för huruvida försvaret redan sviktade. Då trädde våra granatkastare de enda tunga vapen försvararna vid denna tid förfogade över i aktion och öste sin eld över fiendens grupperingspunkter. Redan föregående natt hade talrika eldar observerats på östra sidan om Alasjärvi. På dagen såg oss trupper röra sig ut med stranden. Det var uppenbart att fienden ämnade kringgå våra ställningar norr om Alasjärvi. Enligt senare bekräftade uppgifter utförde divisionens tredje regemente, infanteriregementet 337, denna omfattningsrörelse. Vid middag kom rapport om att en fiendeavdelning redan gått runt sjön och hotade löjtnant Peltolas lilla säkringsavdelning vid stranden av Lohenjoki. Till undsättning sändes till en början ur huvudstyrkan en Pluton av löjtnant Peltolas kompani och senare återstoden av detta, så att hela i kompaniet säkrade flanken vid ålinjen. Hit avdelades jämväl två maskingevärsplutoner, som stått overksamma, samt en Pluton u 3. Kompaniet på grund av det hotfulla läget gavs klockan 15 order om att förbereda uppgivandet av Sanajär järvi positionen. Tälten tog oss ned och trängen gjordes klar för avfärd. Löjtnant Peltolas förstärkta kompani lyckades dock besätta ålinjen. varför situationen på aftonen stabiliserades. Natten till den 5 december FÖRFLÖT lugnt, i gryningen begynte den djävulska leken på nytt. Det var omöjligt att urskilja de enskilda detonationerna. Artilleriet var redan inskjutet och riktade sin eld rätt mot ställningarna. Det fientliga infanteriet gjorde allvarliga attacker såväl mot sjöpasset som vid Lohenjushilinjen. Telefonförbindelserna trasades oavbrutet sönder. Linjepatrullerna rörde sig orädda i granatregnet men det oaktat upprätthölls förbindelserna huvudsakligen med stridsordonanser. Lugnt och oförväget skötte gruppens signalofficer, jägarkapten Tauno Karanko, signalförbindelserna. Redan den 7 och 12 stupade han som den första officeren inom gruppen. Särskilt bekymmersamt var läget på löjtnant Peltolas avsnitt, till vilket förbindelserna endast sällan fungerade. Från detta håll hördes hela dagen ett våldsamt stridslarm. Männen, som redan förvärvat stridsvana, förhöll och sig lugna. Mången visade i dessa inledningsstrider framstående rådighet och mod, såsom undersergenterna E, Hekinen och I Korhonen, soldaterna Huovinen, Huvönen och Kettunen jämte många andra. Jag nämner bland hundrade dessa anspråkslösa, men tappra män, än när de alla gåv och sitt liv under stridernas senare, svåra skeden. Då skymningen föll på tystnade artillerielden, som rasat i över sex timmar. Vid Lohenjoki anföll fiendens infanteri fortfarande häftigt. Den 6–8 meter breda ån, vars strand man är alls hunnit befästa, kunde icke i längden hejda de överlägsna ryska styrkornas anståndning. Med hjälp av sina pionjärer lyckades de fienden att slå en bro. Det ena kompaniet efter det andra bröt in i våra ställningar, tills ett helt regemente överskreditströmmen. strömmen. Bristen på reserver gjorde att inte ett egentligt motanfall kunde sättas in, under rådande styrkeförhållanden hade det heller lett till resultat. Männen vore också in till bristningsgränsen utmattade och hungriga. Avsaknaden av vägar försvårade underhållstjänsten. Efter en inbrytning i vänstra flanken ansåg överstelöjtnant Ilomäki den enda möjligheten vara en reträtt till Rasti, där en del befästningsarbeten utförts. Lägets ogynnsamma utveckling i Kikinkoshi uppfordrade även därtill. Reträtten till Rasti Den egentliga reträtten inleddes den 5.12 klockan 22.00. Redan dessförinnan hade granatkastarna lämnat sina eldställningar och begynt förflyttningen till Lasti. Likaså hade all obehövlig träng på förhand sänds bakåt. I ställningarna kvarlämnades en tunn bevakningskedja ännu för en timme efter huvudtruppens avmarsch. Truppen kunde utan svårigheter lösgöras vid Sannajärvi sjöpass. Fienden kunde icke upptaga förföljelsen förrän den förstörda bron reparerats. Vid Lohenjoki var läget annorlunda. Fientliga avdelningar befann sig redan i våra ställningar. Pluton Hortling, som kvalämnat för att uppehålla angriparna, fick kämpa hårt med ryssarna i hälarna. Det var risk för att fienden skulle nå Lulati innan eftertruppen från Sannajärvi hunnit förbi. I själva verket vore de första fientliga avdelningarna endast 250 300 meter från Lulati när sjöpassets sista försvarare passerade orten. Två plutoner, Chefereservfänrikarna K. Hortling och K. Korhonen, avdelades för att uppehålla fienden från Lulati till Klemetti, där Reservfänrik E. Pushinens Pluton skulle övertaga denna uppgift. En del av trupperna 1, Kompani, fördes till i Rasti utbyggda ställningar, 3. Kompani åter till bakre ställningar ända upp till Jyrtjenkoshi. Den 6 och 12 klockan 3.00 hade reträtten till ställningarna vid rastig slutförts. På vägen drog oss sig stridsförposterna till följd av fiendens tryck bakom ställningarna. Fiendeavdelningar som trängt fram genom skogarna hade då redan hunnit förbi Klemetti. Vid 15-tiden uppenbarade sig de första fientliga avdelningarna framför Rasti. De utgjordes av avdelningar ur infanteriregementet 337, som utfört omfattningsrörelsen. Denna snabba framryckning i svår terräng var en prestation värd all aktning. Självständighetsdagen kändes tunn i Kumo, på samma sätt som i Somsalmi efter det man varit tvungen att prisge så mycket dyrbar fosterjord åt fienden. Kumofronten stabiliseras. Upprättandet av brigad W. På grund av ryssarnas snabba framryckning i riktningen Kumo, vilken hotade det allmänna läget, gav överbefälhavaren den 3-12 order om att en avdelt brigad skulle uppställas. Med infanteriregementet 25 som stomme skulle den formeras ur den under mitt kommando stående 9. Divisionen, vilken i egenskap av högkvarterets reserv, som bäst höll på att ställas upp i Uleåborg. Överstelöjtnant A. Vucco, som förordnats till regementets kommendör, befann sig vid denna tidpunkt i andra uppdrag. Så som hans ställföreträdare fungerade kommendören för i bataljon nedsträck 25, major V. Vejola. Brigaden underställdes nordfinska gruppen den 4-12 och koncentrationstransporterna vidtog och följande natt. Brigaden var nöjaktigt utrustad. Återstoden av min divisionstrupper, vilka kvarstannade på deporterna, överlät utrustning, huvudsakligen tält och skidor den. Till brigaden hörde, förutom Infanteriregementet 25, Lätta kompaniet från Essen, ett pionjärkompani, ett signalkompani och de allra nödvändigaste trängformationerna. Infanteriregementet 25 var sammansatt av reservister från Uleåborgs och, och Ylivieska militärdistrikt. Lätta kompaniet bestod av reservister från Tynävä, Temmes och Hapajärvi samt pionjärkompaniet av män från Muhos och Utajärvi. Enligt Nordfinska gruppens koncentrationsorder skulle huvuddelen av brigaden transporteras med tåg till Nurmes, endast en bataljon, tre bataljons nedsträck infanteriregementet 25, till Sotkamo, Vuokatti. Transporterna till Nurmes anlände under loppet av den 5.12 3 bataljons nedsträck infanteriregementet 25, kunde först den 6-12 på morgonen starta från Uleåborg och, och anlände till avlastningsstationen under aftonens lopp. Sedan brigaden anlänt till Nurmes emotåg den ett skiffertelegram, vilket beordrade den att omedelbart med bilar förflytta sig till ett område 8 kilometer sydväst om Rastivägskäl, och där grupperar sig för anfall. Härifrån skulle brigaden falla den mot Kumo framryckande fienden i flanken. Omedelbart efter klockan 19.00 satte sig den under kapten Taube kommando stående två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 såsom första enhet i rörelse. Bataljonen hade redan vid pass klockan 15.00 anlänt till Nermes. Dessa stridsenheter transporterades i bilar till höjden av Tervajärvi, cirka 8 kilometer sydväst om Rastivägskäl. Bataljonen nådde sitt mål den 6 och 12 klockan 11.00. Avståndet är omkring 60 kilometer. I bataljons nedsträck infanteriregementet 25 anlände till Nurmesten 5.12 på aftonen och anträdde marschen före midnatt. På natten anlände med tåg från Kemi 39. Automobilkompaniet, som underställts brigaden, med sina bilar transporterade det bataljonens manskap återstoden av vägen. Bataljonen förladdes till terrängen invid Kannaskård, cirka 12 kilometer sydväst om Rasti, och befann sig på detta område den 6 och 12 klockan 24.00, efter en halvtannat dygn lång marsch. Lätta kompaniet från Essen sändes, efter att ha anlänt till Nurmesten 6 och 12, på order från staben för Nordfinska gruppen, såsom säkring till högra flygeln. Det hade att rycka fram via Peteiskylä till Savjärvi och upprätta förbindelse med Nordkarelska gruppens styrkor, vilka opererade i riktningarna Valamajärvi och Nurmijärvi. Två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 fortsatte på dagen sin marsch till höjden av Latvajärvi, där löjtnant Ilomäki personligen infann sig för att klargöra läget för kapten Tåb. Överste löjtnant Vuko, som förordnats till kommendör för brigaden, anlände först natten till den 7 och 12 till Nurmes och övertog kommandot av major Vejola. På dagen flyttade han sin kommandostaffel till Mujojärvi, cirka 20 kilometer från Rasti i riktningen Nörmes. Den under dagens lopp verkställda spaningen gav följande resultat. Fiendens spets, cirka 500 man, befann sig i terrängen kring Rasti vägskäl, huvudstyrkan längre bakåt invid marschvägen. På grund av bristande tid var spaningen endast summarisk. Motanfallet den 8 december A, överstelöjtnant i Lomärkning grupp. Kartbild 3. Enligt nordfinska gruppens order den 7 och 12 på dagen skulle alla tillbud stående styrkor anfalla den 8 och 12 i gryningen för att slå fienden, som redan hunnit till Rasti vägskäl. Från söder löjtnant Vukos två bataljoner mellan Rasti och Sivacka vägskäl. Från norr tre bataljons nedsträck infanteriregementet 25 under kapten Salon kommando mot Klemetti och från väster avdelta bataljon 14 mot Memelä. De sistnämnda enheterna stod då under överstelöjtnant Ilomäkning befäl. Gemensam ledning utsågs icke på grund av bristande förbindelser, de två grupperna lydde direkt under Nordfinska gruppen. I överste överstelöjtnant Lomäkning anfall deltog egentligen endast tre bataljons nedsträck infanteriregementet 25, som transporterats i bilar från Kumonatten natten mellan den 6 och den 7 och 12 distansen var omkring 70 kilometer. Bataljonens maskingevär och granatkastare placerade överstelöjtnant Ilomäki i försvarställningarna vid Rasti. Avdelta bataljon 14 av vilken endast två gevärskompanier funnos i denna riktning och som ännu var utmattad efter uppehållstriderna skulle enligt överstelöjtnant Ilomäkis order deltaga med sitt reservkompani, 3 kompani. Tre bataljons nedsträck Infanteriregementet 25 ryckte fram på skidor i den svåra, väglösa terrängen mot Klemetti, som skulle uppnås klockan åtta. Kölden närmade sig 20 grader, i täten skidade reservfänrik Fainrique Tamiboris Pluton i två kolonner. Återstoden av bataljonen följde på omkring 500 meters avstånd. Till följd av mörkret, det tunga föret och den svåra, fullständigt främmande terrängen nåddes landsvägen vid Clemetti Gård först klockan 12.00. Den i terrängen avverkade distansen var cirka 15 kilometer. I enlighet med erhållen order skulle bataljonen sätta ut säkring åt öster och med huvudstyrkan rycka fram västerut mot Rasti. Vägen hade redan lyckligt avskurits och säkring österut avdelats, då en fientlig kavallerispets närmade sig. Bakom kavalleriet följde en avdelning infanteri. Reserlöjtnant Laktis kompani, 9, kompani nedsträck 25, som först anlänt till platsen, gick i ställning i skogsbrynet norr om landsvägen. Bataljonskommandören, kapten Salon Mies, sände följande kompani 7. Kompani nedsträck infanteriregementet 25, som stod under befäl av löjtnant Pudas, söder om landsvägen, för att därifrån anfalla fienden. Under den flygspaning som verkställdes på morgonen observerades en stark fientlig kolonn på väg västerut från Sannajärvi. Uppenbarligen närmade sig nu denna kolonn Clemetti. Överstelöjtnant Ilomäki gav därför kapten Salonmis order att med alla styrkor vända sig mot denna fiende. Samtliga tre kompanier sattes in i anfallet på ömse om landsvägen. Genom tryck på flankerna sköts fienden långsamt tillbaka mot öster. Inom kort öppnades kraftig granatkastareld och till platsen anlände en stridsvagn. Emot denna fanns inga vapen. Det lovande anfallet stannade av. Olyckligtvis stupade under detta skede den hurtiga och uppskattade Plutonchef, en reservfänrik Fainrique, olikeränen. En kort vinterdag förvandlades till afton. Trötthet och hunger ansatte männen, vilka inte sovit på tre dygn. Under dessa omständigheter gav överste löjtnant Ilomäki cirka klockan 17 order om att inställa striden och draga trupperna till underhållsvägen norr om Rastinjärvi. Det var svårt att lösgöra den på bred front och i mörk skog stridande bataljonen. Först efter flera timmar vore trupperna ordentligt samlade. Förlusterna vore obetydliga. Bataljonen hade fått sitt elddop, men den hägrande stora segern nåddes icke. Avdelta bataljon 14, som enligt orden hade att på morgonen västerifrån ansluta sig till anfallet med Memmele som mil, inskränkte sig till att huvudsakligen från sina ställningar störa fienden. B. Överstelöjtnant löjtnant Vukås grupp. Överstelöjtnant Vucko var i stånd att ge sin order först på aftonen klockan 19. Enligt denna skulle bataljonerna anfalla jämsides, i bataljon nedsträck infanteriregementet 25 till höger mot Sivacka, varifrån den med sin huvudstyrka skulle vända österut mot Klemetti i samarbete med tre bataljon nedsträck infanteriregementet 25, två bataljon snedstreck infanteriregementet 25 minus ett kompani, som förblev löjtnant WUOKs reserv, skulle anfalla mot landsvägen öster om Memmelä och i samarbete med de västerifrån framryckande avdelningarna av avdelta bataljon 14 den i Memmelä varande fienden. Denna plan hade godkänts av nordfinska gruppens stabschef. Sent på natten till anfallsdagen, omkring klockan tre, ändrade staben för Nordfinska gruppen per telefon given order sålunda att Vukko skulle anfalla med samtliga styrkor mot Sivakka och därifrån gå vidare mot Klemetti. Med anledning av denna förändrade order hade överste löjtnant Vukko klockan i på natten erhållit order att fara till Nurmes med bil. Telefonförbindelserna vore så dåliga att ett samtal inte hördes från kajarna till Vukkos kommandoplats. Emedan trupperna redan befunno sig i rörelse och avståndet till Sivacka var långt och vägar inte stod och till buds, ansåg sig överste löjtnant Vucko beträffande två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 inte kunna verkställa den nya ordern. Dessutom kunde han inte lämna sin egen marsch och underhållsväg helt utan trupper, när fienden behärskade rastig vägskäl. För att vinna klarhet i läget gav han därför order åt ett kompani av två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 att anfalla i riktningen Rastimemela. Återstoden behöll han såsom egen reserv i, i terrängen, där hans kommandoplats skulle befinna sig. Efter sitt nattliga telefonsamtal begav sig överste löjtnant Vukko från Murmes direkt till anfallsområdet och nådde trupperna då de redan befann sig i rörelse. I bataljon Infanteriregementet 25, som varit förlagd omkring 15 km sydväst om Rasti, hade redan då utfört nästan en dagsmarsch. Framför låg nu cirka 5 km väglös ödemark och därpå ett anfall. Under framryckningen måste en kolonnväg banas för trängen. 2 bataljon nedsträck Infanteriregementet 2-5, S huvudstyrka som redan hunnit gruppera sig enligt den tidigare givna ordern, nådde vara omkring klockan åtta. Enligt löjtnant Vukos order hade en Pluton U6. Kompani snedsträck infanteriregementet 25 cents i riktningen Rasti med uppgift att taga vägskälet. Chef var Reserv Fenrik Weissma. Till höger om honom framryckte 6. Kompani, minus en Pluton, under reservlöjtnant med Memelä som mål. Då Pluton Weissma klockan åtta och 30 närmade sig vägskälet, iakttog man fiender i skogen öster om vägskälet. Oförskräckt gick Plutonen löst på sin motståndare, som led kännbara förluster och tvingades draga sig tillbaka till Memelä. tid fick fienden nu sina granatkastare i funktion. en en kanon fördes i ställning. Plutonens krafter räckte inte ensamma till. Förgäves fick reservfenrik Weisma Weissma invänta avdelta bataljon 14, S och löjtnant Koskinens uppträdande i striden, såsom anfallsordern hade förutsatt. Då läget småningom blev ohållbart, drog han sig på eftermiddagen tillbaka till Nurmesvägen och satte sig i försvar på ömse sidor om denna. Hit hade även på order av överstelöjtnant löjtnant sänts en Pluton ur reserven så som hjälp. I bataljons nedsträck infanteriregementet 25, vars kommendör var major Vejola, satte sig strax efter midnatt i rörelse från sin förläggning och följde landsvägen ända fram till Kustila. Samtliga män gingo på skidor, maskingevären drogos i pulkor och patronerna forslades på slädar. Varje gevärskompani hade förstärkts med en maskingevärspluton. I Kostila vände man mot Sakarevara längs en dålig byväg. Den var nu igensnöad. Från Sakarevara till Sivacka var man tvungen att avancera i väglös ödemark. Hästarna hade svårt att röra sig i den djupa snön. Till slut omöjliggjordes trängens marsch av kärren, som ännu icke frusit igen. De tunga pulkorna tog och även hårt på skidlöparnas krafter i en bergsterräng, som var rik på skrevor och klyftor. Vid sju-tiden mottog bataljonen i närheten av Sakarivara den ändrade anfallsorden, vilken överstelöjtnant VUKs generalstabsofficer, kapten E. Nurmela, muntligen delgav kommandören. Efter en svår marsch nådde bataljonen landsvägen Leksa Sivacka cirka två kilometer från Sivacka vägskäl. Härifrån fortsatte framryckningen mot vägskälet med ett kompani, chef löjtnant Tuovinen i spetsen. Då denne anlände till vägskälet hade en betydande fientlig marschkolonn just passerat i riktningen Rasti. Trängens kö var ännu synlig. Till en början syntes inga andra fiender. Inom kort uppenbarade sig dock en pansarvärnskanon, som från landsvägen öppnade eld mot de trupper, vilka befunna sig vid vägskälet. Naturligtvis åstadkom elden till en början förvirring bland de ovana trupperna. Tack vare reservfenrik Pajmela och några duktiga karar förintades fiendekanonens service och kanonen jämte ammunition togs som byte. Säkring utsattes på vägen såväl öster som västerut. Telefonkablarna skuros av och så var fiendens tät avskuren från huvudstyrkorna. Erövringen av Sivacka vägskäl utförde ett kompani ensamt. Då återstoden av bataljonen kom fram var striden redan slut. En rask och järv verksamhet var dock fortfarande nödvändig. Major Jola grupperade sin bataljon på följande sätt. Sin kommandoplats förladde han till själva vägskälet, varifrån han bäst kunde följa händelsernas utveckling. Väster om vägskälet gick ett. Kompani, minus en Pluton, i försvar och på östra sidan tre. Kompani, Löjtnant Karkama, förstärkt med två plutoner U2. Kompanikommendörens reserv utgjordes av två plutoner i vägskälets närhet. Inom kort kändes trycket såväl från väster som öster. Den fientliga kolonnen vid Rasti fann sin tillvaro osäker. Förbindelsen bakåt till de egna huvudstyrkorna hade överraskande avbrutits och i Rasti gingo de sega finska grupperna till anfall mot täten. En del av trupperna vände tillbaka österut för att göra vägen fri och samtidigt försökte en ny, av stridsvagnar understöd fientlig styrka bryta sig igenom löjtnant Karkamas linjer. Striden fördes på tvenne fronter inom ett synnerligen begränsat område. Löjtnant Karkama hade förutom infanteriet stöd av sex tunga maskingevär. Det var främst tack vare dessa som stridsvagnarnas genombrottsförsök avvärjdes. Den första stridsvagnen slirade i diket och började brinna. Nästa förlorade till följd av elden sin rörelseförmåga och de fiender som ilat till hjälp kämpades ner med eld från samtliga vapen. Även en tredje mötte de tidigares öde. Vägen var nu så fullständigt spärrad att nya stridsvagnar ej mera kunde sättas in. Också det fientliga infanteriet gjorde, med understöd av tunga vapen, häftiga attacker mot Karkamas stödjepunkter och försökte inringa dem. Våra män, som nu undfingo eldopet, avvärjde lugnt alla anfall. Löjtnant Tuovinens ställningar är gingo cirka 300 meter väster om Sivakka vägskäl. Alla tre plutonerna samt maskingevärsplutonen lågo i första linjen. Kompaniet hade just hunnit fram, då den fientliga kolonnen närmade sig från väster. De våras hårda eld fördrev motståndaren, som brådskande drog sig tillbaka. Under dagens lopp förnyade fienden några gånger sina försök, men med samma resultat. Först på aftonen klockan 18 fick anfallet en allvarsammare karaktär. Den ena stora avdelningen efter den andra närmade sig våra linjer i dunklet. Man lät dem komma. Först på kort håll öppnades en kraftig eld med samtliga vapen. Högar av stupade fiender och hästar översållade landsvägen. En stridsvagn samt en därpå följande personbil förstördes. Samma öde mötte de anfallande avdelningarnas träng. Även österut var landsvägen ohjälpligt blockerad. En tillfångatagen officer berättade att infanteriregementet 337 i denna strid vid Sivacka förlorade nästan hälften av sin träng samt hundratals stupade. Våra egna förluster utgjorde endast tre stupade. Överstelöjtnant Vucko ansåg att ett avgörande måste fås till stånd före mörkrets inbrott. Han gav därför klockan 13 order åt sin reservskommendör, kapten Tåb, att jämte sex. Kompani som befann sig i eldlinjen, förinta fienden i Memelä. Avdelningen satte sig snabbt i rörelse och ryckte fram med hård fart. Till höger skidade två plutoner från fyra. Kompani under ledning av reservlöjtnant Kujala med uppgift att avskära landsvägen öster om Memelä och sedan genom en kringgående rörelse norrifrån anfalla fiendens flank. Återstoden, reservlöjtnant reservlöjtnant Tashilas kompani och två Plutoner Ur fyra. kompani samt en maskingevärspluton avancerade söderifrån rätt emot Memmelä. Löjtnant Kujalas avdelning var den första som fick känning med fienden sydost om Memelä. Framför avdelningen låg ett kär, vid vars norra rand fienden hade satt sig fast. Löjtnant Kyala gick i ställning på den södra sidan och besköt med framgång fienden. Även bataljonens huvudstyrka, vilken kapten Tåb följde i första linjen, stötte på fienden på kärrets andra sida. Endast på vänstra flygeln var terrängen skyddad. Kapten Tåb gav nu order åt löjtnant Tajila att draga trupperna mera åt vänster och i skydd av skogen gå till anfall. Medan Tåb väntade på detta, fick han syn på en sårad finne ute i gläntan. Där låg en man som frivilligt gett sig iväg för att i skydd av en ladasbana spana på fienden. Tob skyndade nu jämte några man ut för att hjälpa soldaten, men stupade så gott som omedelbart för en fientlig kula. Medveten om sin styrka gjorde fienden samtidigt motanfall på flera punkter. Bataljonen, som förlorat sin kommendör och befann sig första dagen i strid, hade på grund av mörkret, men delvis också till följd av fiendens tryck, kännbart splittrats. I detta läge beslöt överstelöjtnant att dra bataljonen ur striden, så att den följande dag åter skulle vara stridsduglig. Nödig säkring utsattes för natten. Ehuru löjtnant Vucko inte ägde kännedom om lägets utveckling i Klemetti, varifrån kapten Salomis bataljon redan dragits tillbaka, ansåg han sig inte kunna lämna major Vejolas bataljon i Sivacka över natten. Underhållsvägen till denna plats var synligen dålig och blottad för fientliga överraskningar. Fienden, som inte ansattes från andra håll, hade nu varit i tillfälle att koncentrera alla sina krafter mot Vejola. Med tungt hjärta gav överste löjtnant Vucko order om att draga bataljonen längs dess egna skidspår till utgångspunkten Kannas. Sålunda slutade striden utan att man kom till det stora avgörande, för vilket såväl fiendens som vår egen gruppering erbjöd så sällsynt goda möjligheter. Bristen på enhetlig ledning och tillräcklig tid för förberedelserna utgjorde den närmaste orsaken till denna motgång. Attacken ledde inte till fiendens förintelse, dock tillfogade den ryssarna ett så kännbart slag att framryckningen avstannade och Kumo kbi inte nåddes. På aftonen gav nordfinska gruppen staborder om upprättande av försvar. Förposter utsattes vid Manuvara omkring 3 km söder om Rastivägskäl. Man begynte utbygga en huvudförsvarslinje på höjden av Latva. I första linjen kvaländades två bataljons nedsträck infanteriregementet 25, vars kommendör efter kapten Taube till en början var kapten E, Nurmela och senare, från den 14, och 12 kapten E, halonen. I bataljons nedsträck, infanteriregementet 25, stannade som reserv på höjden av Cannas. Försvarsskedet Kampen om Rasti Kartbild 2 Såväl den norra som den södra gruppen gjorde nu all för att förstärka sina linjer. Men känningen med fienden måste upprätthållas. Under de närmaste nätterna verkställde därför avdelta bataljon 14 forcerad spaning mot rastig vägskäl. Bataljon Salomis förde krig i riktningarna Memelä och Sivacka. Av en överstelöjtnant Vukos trupper störde nattetid fienden, som lägrat sig vid öppna eldar, och tillfogade honom förluster. Ryssarna blev dock snart försiktigare, det gick ej att leka med dem. Den 11 och 12 på morgonen inledde fienden en kraftig artilleriförberedelse mot ställningarna i Rasti. Efter omkring en halv timme stormeld gick infanteriet klockan 10.35 och 35 till anfall. Trumelden fortsatte häftigt bakom ställningarna. Inom kort uppenbarade sig tvenne tanks, vilka och sig igenom. Vi hade inga vapen emot dem, inte ens några minor endast ett par obetydliga förhuggningar utgjorde vårt anspråkslösa skydd. Det fientliga infanteriet förmådde dock icke följa stridsvagnarna, vilka denna gång blev och tvungna att vända tillbaka sedan de i över en timmes tid huserat i våra ställningar. Efter klockan 18 stormade infanteriet åter understött av Tangs våldsammare än tidigare och lyckades efter ett och halv timmes kamp bryta sig in på Tvänneställen. ställen. Kapten Mirol gav nu order åt sina trupper att retirera till Jyrkänkoski-linjen som någorlunda hunnit befästas. En stridsförpost skulle lämnas på Hotaka höga kulle. Denna kulle var sedermera än i våra, än i motståndarens händer. Lösgörningen försiggick i god ordning vid 21-tiden. Då läget nu stramades till på överste överstelöjtnant Ilomäkning avsnitt gav nordfinska gruppen staborder åt överste löjtnant Vukko att anfalla fienden i flanken. På grund av den dåliga förbindelsen utfördes detta anfall först den 12 och 12 på dagen. Sex kompani förstärkt med sex maskingevär under ledning av reservlöjtnant Tönkyrä erövrade efter en kort strid pittimäki. Före mörkrets inbrott tog kompaniet ytterligare en av fienden besatt OS, som löper mellan Rasti Vägskäl och Mäki. På order av överste löjtnant Vukko gjorde kompaniet halt här. Samma morgon hade överste löjtnant Ilomäki försökt att med ett kompani, 3, kompani snedsträck avdelta bataljon 14, skjuta fienden tillbaka mot Rasti. Men då truppen var så liten, ledde anfallet inte till resultat. Kompaniet kom fram till närheten av Salmivara, varifrån de till följd av övermaktens tryck återvände till Jychen Den 13 och 12 på morgonen gick fienden med understöd av stridsvagnar och artilleri till anfall mot Pittimäki. Kullen försvarades nu av 5, kompani under reservlöjtnant Tashila samt delar av sex. Kompani samtidigt gjorde bataljonen Salon -Mis ett anfall för att taga tillbaka ställningarna i Rasti. Våra förposter hade fördrivits av fienden, som nu grävt ner sig på den dominerande Hotakakullen. I ställningarna funnos såväl maskingevär som direkt skjutande kanoner. Anfallet misslyckades. Ryssarna hade redan stabiliserat sin ställning, så att de förmådde strida på tvenne fronter. Kampen om Pitti-Mäki fortsatte med intensitet den 14 och 12 från tidigt på morgonen anföll fienden understödd av tanks. Vi voro som bäst i färd med att byta manskap, i bataljon nedsträck 25 flyttade då till första linjen. Trots de svårigheter denna omständighet medförde avvärjdes det första anfallet. På dagen lyckades det i alla fall fienden att till skydd av en ung granskog inringa försvararnas ställningar öster om Pyttymäki. Efter ett segt motstånd måste Pyttymäki steg för steg uppgivas. Försvaret förladdes till Kustila. Den 15 och 12 anföll fienden ställningen i Kustila efter artilleri och granatkastarförberedelse. Hela dagen höll de våra stånd och drog och sig därpå till Manuvara på höjden av Latvajärvi, där vi sedan stannade ända till krigets slut. Fienden försökte redan följande dag och ännu så sent som i januari att med kraftig artilleri och granatkastareld mjuka upp Manuvaras försvarare, men förgäves. Småningom ehuru motsträvigt lärde sig våra trupper att gräva ned sig. Kumofronten fick sitt första artilleri den 19 och 12 det var ett batteri fältkanoner under löjtnant Seppevori. Dess eldställningar vore knappt färdiga, cirka två kilometer bakom Jyrtjenkosjilinjen, då en omkring 200 man stark avdelning i gryningen anföll batteriet. Denna styrka hade till fots Kumovägen. Artilleristerna vände lugnt rören mot fienden och gav honom en skur av kartescher. Endast ett fåtal av våra män vore utrustade med gevär, så stor var vapenbristen. Man fick lov att slåss med spade och kniv man mot man. Efter en timmes handgemäng drog sig ryssarna tillbaka, på valplatsen låg och omkring 60 man. Den flyende avdelningen förföljdes och flera fiender nedgjordes. Detta anfall utgjorde ett led i en större plan. Samtidigt öppnade nämligen fienden kraftig artillerield i landsvägens riktning och försökte väster om yyrsjtjenko bygga en bro för stridsvagnarna. Försöket avvärjdes med svåra förluster för angriparen. Det hade nu visat sig att fienden även kunde rora sig i terrängen, ej heller hade vi skäl att i andra avseenden undervärdera vår motståndare. Efter detta anfall rådde ända till julen ömsesidig patrullverksamhet. Fientlig attack i riktningen Kikinkoshi. I riktningen Kikinkoshi gick fienden den 12 och 12 på morgonen till anfall mot ställningarna vid Väröjoki. Efter omkring ett DYGNS strid tvingades löjtnant Kekkonen draga sig tillbaka till nya ställningar i trakten av Laja Vägskäl. Trycket lättade ej och den 14 och tolv fortsatte man till den befästa huvudförsvarslinjen vid Tyrävara. Fienden understöddes av tvenne tanks och artilleri. Läget var oroväckande. Ryssarna pressade på. Det var lockande att som de första Nocumo KB och möjligen avskära förbindelserna till Jyrsjenkosjkning försvarare. Samma dag, och även dagen därpå, anföll fienden Ånyo i skydd av sina stridsvagnar och sitt artilleri och lyckades fördriva försvararna från en husgrupp i Tyrävara. Följande natt togs den förlorade positionen tillbaka med storm. Dessa dagar fick löjtnant Kekkonen en smula förstärkning till sin fåtaliga trupp, en liten spaningsavdelning under Reserv Rasilo och två maskingevär under Reserv Fänrik Tervo. Det viktigaste krafttillskottet utgjorde dock detta avsnitts första kanon, som anlände den 16 och 12 det rörde sig sannoliken inte om stora styrkor i vinterkrigets kumo. Ända fram till julen rådde i denna riktning uteslutande patrullverksamhet. Fienden unnades ingen nattro. Stridsgrupper och plutoner ansatte ryssarnas bivacker. Vägarna minrades. Våra patruller sprängde broar och överrumplade tränkoloner. Till dessa företag anmälde sig regelbundet mera folk, än vad som behövdes. Särskilt gränsvaktsoldaterna samt Kumoneidens egna gossar fullgjorde sin plikt med framgång och iver. Spaningen gav vid handen att fienden under detta skede disponerade över en bataljon, som var förstärkt med artilleri och några lätta stridsvagnar. Efter sina misslyckade anfallsförsök höll sig motståndaren rätt stilla och inriktade sin verksamhet på att befästa sitt bivackeringsområde på södra stranden av Kupsusenjärvi. Motanfall på julaftonen Den grundligt verkställda spaningen hade tillförlitligt avslöjat såväl fiendens styrka som exakta positioner. Den anfallande bataljonen befann sig på ett trångt område på en låghulle. Den hade grävt ner sig och säkrade sig åt alla håll liksom en igelkott. Enligt löjtnant Kekonens plan skulle man först tvinga motståndaren att röra på sig och därefter förinta honom. I sina befästa ställningar ådagalade ryssarna alltid en sällsynt seghet, medan de i rörelse vore hjälplösa. Planen utvecklades på följande sätt. Motförläggningsområdet koncentreras så stark granatkastareld. Som möjligt man hade nyligen erhållit några granatkastare. Området inringas sedan från väster och söder. I norr befinner sig en sjö. Vägen österut lämnas öppen, så att fienden lockas att söka sig åt detta håll. Samtidigt avskäres landsvägen längre österut vid Väröki, där fienden skall slås med samtliga styrkor. Kommandören för Nordfinska gruppen godkände planen och gav löjtnant Ilomäki order att samtidigt med understöd av artilleri attackera Rasti. löjtnant Vukko ägde även deltaga i anfallet genom att erövra Pittimäki och aktivt engagera fienden i riktningen Sivakka. Anfallet skulle på alla punkter inledas klockan 8.00 på julaftonsdagen. dom av Granatkastarell började löjtnant Kekkonen på utsatt tid anfallet. Från väster ryckte löjtnant Casillas kompani fram och kom lyckligt till de fientliga linjerna. I detta avgörande ögonblick stupade den tappre kompanichefen, hans död förtog, så som så ofta varit fejlet, männen deras kantvilja. Det söderifrån anfallande förstärkta kompaniet under löjtnant P. Ipatis ledning kunde i heller på grund av den starka maskingevärselden komma nämnvärt framåt. Löjtnant Kekkonen gav order åt granatkastarplutonen att förnya eldförberedelsen klockan 11.00, varefter anfallet skulle fortsättas. Fienden, vilken uppenbarligen ansåg läget kritiskt, började emellertid redan tidigare dra sig österut. Man upptog omedelbart förföljandet. Löjtnant Kekkonen sände två plutoner med uppgift att avskära vägen cirka 3 kilometer österut. Men fiendens effektiva, med maskingevär utrustade eftertrupp uppehöll de våra tills huvudstyrkan fått ett betydande försprång. Först vid Värjoki avskar en i förväg sänd Pluton fiendens reträtt. Inom kort fingades dock vår lilla trupp, vilken inte haft tid att gräva ner sig, att draga sig ur striden, ryska direkt skjutande kanoner och en briden avdelningskringgående anfall vore orsaken därtill. Utan en stunds vila fortsatte fienden nu reträtten. En Pluton förföljde den ända fram till Kikinkoshi och invecklade sig flerstädes i skärmytslingar med efterspetsen. Här, i denna fördelaktiga terräng, stannade dock ryssarna och inrättade sig för försvar. Löjtnant Kekkonen flyttade sig med sin huvudstyrka till terrängen omkring Polvela. Två Plutoner säkrade väster om Kikinkoshi. Löjtnant Kekkonen nöjde sig inte med denna stora framgång. Kort efter julhelgen, den 28,12, fördrev han fienden från Kikinkoski och avancerade ända fram till Hukajärvi. Spillrorna av de fientliga styrkorna drog och sig till andra sidan gränsen. Krigsbytet var betydande, 30 lastade fordon, 60 hästar, två stridsdugliga tanks, två kanoner, talrika fångar med mera. Överallt i terrängen låg och stupade fiender och hästar. Fienden, som i kikinkoshi avsnittet en gång redan allvarligt hotade Kumo kbi hade kastats tillbaka samma väg han hade kommit. Anfallet i riktningen Rasti leddes av överste löjtnant Ilomäki. Enligt hans sent på aftonen givna order skulle kapten Salon med ungefär hälften av sin bataljon dom av Batteri Seppabori, erövra erövrar Rastikulle. Därefter skulle avdelta Bataljon 14 besätta terrängen med två kompanier. Återstoden av tre bataljons nedsträck Infanteriregementet 25, även granatkastarplutonen, skulle kvarlämnas i ställningarna i Jyrtjenkoshi. Kapten Salomis satte sig i rörelse från Jyrtjenkoshi omedelbart efter klockan fem och ryckte fram på ömse sidor om vägen. På vägens östra sida skidade Kompani Pudas, 7, Kompani, förstärkt med tre maskingevär. Väster om vägen åter nio, Kompani under reservlöjtnant Lati, förstärkt på samma vis. Artilleriets eldledare följde med sju, Kompani. Omkring en kilometer öster om vägen reser sig den synnerligen dominerande Kankivara. Ännu helt nyligen hade våra spaningspatruller funnit den obesatt. En av löjtnant Pudas utsänd säkringsavdelning observerade dock att fienden nu befann sig på kullen i utbyggda ställningar. En direkt skjutande kanon öppnade ilsket eld mot patrullen. I detta läge gav kapten Salon Mis följande order. Löjtnant Pudaskal med en del av kompaniet binda fienden på Kankivara och med återstoden rycka fram till den norra randen av fälten vid Rasti. Löjtnant Lati frigör sin huvudstyrka för ett kringgående anfall från höger och binder med återstoden fienden väster om vägen. Sedan framryckningen fortsats öppnades häftig eld i vägens riktning. Fienden disponerade över en myckenhet artilleri granatkastare och direkt skjutande kanoner. Vårt eget artilleris eld blev lidande på grund av de dåliga observationsmöjligheterna. Alla goda utsiktspunkter vore nämligen i fiendens hand. Den omfattande avdelningen under reserfen Fänrik Reino räknade endast ett och halv pluton. Efter en rask framryckning nådde den de fientliga ställningarna vid Rastikulle där fienden våldsamt attackerade den tappra skaran. De två kompanierna ur avdelta bataljon 14, vilka hade följt efter i andra linjen, nådde i detta skede kapten Salon Mies kommandoplats. Per telefon sattes nu överste löjtnant Ilomäki in i situationen, varefter kapten Salon Mies fick lov att använda även dessa kompanier. Kompani Hallonen fick order att skynda till avdelning Karjaleinens hjälp, kompani Peltola åter att anfalla Kankivara och fortsätta mot Rasti med en omfattande rörelse från vänster. Reservfenrik rik avdelning kämpade där en förbittrad strid. Fiendens första motanfall hade slagits tillbaka med bajonetterna varvid fienden led stora förluster. Motanfallet upprepades senare med större styrkor. Modigt kämpande stupade Reserv Fänrik i spetsen för sina pojkar. Soldaterna, vilka nu förlorat sin ledare, orkade inte längre motstå det allt hårdare trycket utan droga sig tillbaka till landsvägen. För att underlätta lösgörandet av avdelning Karjaleinen lät kapten Salon alla trupper, som befunna sig i vägens riktning, göra ett frontalt anfall. Terrängen var dock så pass ofördelaktig och fiendens eld så stark att försöket inte lyckades i nämnvärd grad. Avdelning Karjaleinen lyckades dock lösgöra sig från fienden. Löjtnant Peltolas kompani förföljdes av otur under detta anfall. Då Plutoncheferna befunna sig på ordergivning föll en granat mitt ibland officerarna och stridsordonanserna. Den tappre Plutonchef, en reserfenrik Mäkinen och några ordonanser dödades, medan kompanichef en och reserfenrik Sainio sårades svårt. Berövad sin ledning förmådde kompaniet inte fullgöra uppgiften. Även sju, kompaniets chef, löjtnant Pudas, hade sårats i denna strid. Då skymningen föll på vor och pojkarna utmattade, Överstelöjtnant Ilomäki gav därför klockan 15 order om att trupperna skulle dragas tillbaka till utgångsställningarna. Dagen hade varit tung, särskilt för tre bataljons infanteriregementet 25. eu männen visat stort mod uteblev den önskade framgången. På morgonen sände överstelöjtnant Vukko i bataljons infanteriregementet 25, minus ett kompani. Väster om landsvägen i riktning mot Koistila och Mäki på detta sätt önskade han stödja överstelöjtnant Ilomäkning anfall. Vid Koistila öppnades en så häftig eld mot avdelningens flank att framryckningen avstannade. Ett försök att ännu längre västerut komma i förbindelse med överstelöjtnant Ilomäkning trupper ledde i till resultat. Samtidigt försökte löjtnant Kyalas kompani att med koncentrerad eld draga fiendens uppmärksamhet till sig vid Sivacka. Detta lyckades även så tillvida att till platsen hämtades nya krafter, bland annat tvenne stridsvagnar. Liksom i anfallet den 8 december utgjorde bristen på samordnad ledning och förbindelse den avgörande faktorn i striden vid Rasti. Ilomärkning och Vukos trupper visste knappast någonting om varandras planer och verksamhet. Anfallet gjorde i varje fall fienden osäker och gav en överdriven bild av våra krafter. Ryssarna gingo ej mera till anfall. Löjtnant Kekonens stora framgång i kikinkoshi avsnittet utgjorde dock en värdefull julgåva, vilken för framtiden öppnade alldeles nya aktionsmöjligheter. Sedan dagens strider avslutats och de trötta männen kommit till sina korser firades på olika ställen av fronten en anspråkslös, men andagsfylld jul. Bataljonernas präster förkunnade julfrid och de härdade männen uppstämde sina sedan barndomen kära salmer. Även hembygden hade ihågkommit gränsens försvarare med ståtliga försändelser. Verksamheten på flyglarna Kartbild 1 de fullständigt blottade flankerna försvårade naturligtvis det också annars så komplicerade läget. En starkt utrustad fiende kunde vintertid tränga fram vad som helst, framför allt om han begannade sig av de tillfrusna vattendragen. Avståndet till närmaste finska trupper var i norr, i riktningen som Salmi, fågelvägen 70 kilometer, medan det i söder, i riktningen Leksa, var cirka 30 kilometer. På den norra flygeln opererade från Sumsa en säkringsavdelning på en halv pluton. Huvudvikten fästes vid riktningen Minoa, där man visste att fienden befann sig i ställningar öster om gränsen. Fienden gjorde patrullfärder till finska sidan och visade sig redan den 3.12 i Korkana samt den 4.12 i Vartjus, Kannas och Viksimo byar 25 kilometer öster om Sumsa. I Korkana uppstod en häftig skärmytsling, i vilken särskilt gränsunderseganten A. Hanola utmärkte sig i en närstrid med handgranater. Den raske och hurtige underofficeren stupade sedermera i februari under en patrullstrid i Kikingkoshi-avsnittet. Våra egna patruller utsträckte sina färder även till andra sidan gränsen. I mitten av december flyttade hela bevakningsavdelningen närmare gränsen men drogs före jul tillbaka till Sumsa. Under december månad inträffade på detta håll intet av vikt. Så som redan tidigare nämnts beordrades lätta kompaniet från Essen, som hörde till brigad Vucko, den 5-12 på morgonen att efter ankomsten till Nurmes säkra i riktningen Tolke. Kompaniet avancerade till Jungnyuki, fem kilometer från gränsen och patrullerade därifrån såväl norrut åt Kummo-hållet som söderut upprätthållande förbindelsen med överste Rapanas trupper. Till en början var allt lugnt. Den 17 december observerade fjärrpatrull att i det närmaste en bataljon ryckte fram norrifrån längs landsvägen Sivakalieksa och uppenbarligen försökte taga sig fram till Numijärvi i ryggen på överste Rapanas trupper. En Pluton under reservfänrik Fänrik uppehöll bataljonen. Läget var hotfullt. Överstelöjtnant Vucko ansåg det sannolikt att fienden från Tolke skulle svänga västerut mot hans underhållsväg, varför han flyttade två bataljons nedsträck Infanteriregementet 25 till Mujajärvi by, cirka 20 kilometer sydväst om Rastivägskäl, och ett förstärkt kompani, reservlöjtnant Löjtnant till Mäntyjärvi. Löjtnant von Essen, under vilken även kompani Tashila sorterade, fick order att låta fienden passera Tolke och därpå falla motståndaren i ryggen. Samtidigt skulle överste Rapanas trupper anfalla söderifrån. Den 19 december på aftonen befann sig hela den fientliga avdelningen söder om Tolke, huvudstyrkan vid Kylivara, cirka 10 kilometer söder om Tolke. Löjtnant von Essen lämnade kompani Tashila som säkring vid Tolke och sände lätta kompaniet under reservlöjtnant Putile att förfölja fienden. Redan klockan 4.00 på natten hamnade upp fienden. Innan ryssarna hunnit vakna ur sin överraskning förintades en del av trängen och eftertruppen. Efter en kort rekognosering anföll löjtnant Putile Oneo den 20 och 12 klockan 6.00 och avancerade cirka två kilometer under strid med fiendens eftertrupp. Först då avbröt fienden sin framryckning söderut och vände fronten mot norr. När telefonförbindelsen avbrutits kunde man inte på morgonen sätta in överste Rapanas anfall, vilket söderifrån skulle ledas av major K. Hyverinen. Det inleddes först på eftermiddagen. Ryssarna vore medvetna om sitt farliga läge mellan tvenne eldar. De hade redan förlorat så gott som hälften av sitt manskap. Hela deras eldkraft, framför allt talrika granatkastare, riktades mot den Pluton som spärrade landsvägen. Trycket blev övermäktigt. Genom den uppkomna bräschen flydde ryssarna i flockar norrut. Löjtnant Putile skyndade sig att spärra vägen vid Chilivara kulle längre norrut. En del av kompaniet, under löjtnant Nisula, ansatte de flyende i flankerna. Knappast någon fiende kon levande ur striden. Mången förgicks av hunger och av kölden, som dessa dagar steg till 40 grader. En och annan förfrusen och uthungrad fiende hittades ännu under de närmaste dagarna i skogarna. Huvudstyrkan av Lätta kompaniet, tre cykelplutoner, lämnades under löjtnant Putiläs ledning vid tolkevägskäl för att säkra flanken. Återstoden, en beriden Pluton och en halv maskingevärs Pluton, flyttades till Latva och ställdes till överste löjtnant Wukos disposition. Då läget slutligen stabiliserats återvände två bataljon snedsträck infanteriregementet 25 omedelbart före jul tillbaka till Kannas för att där stå så överste överstelöjtnant Vukos reserv. Tiden efter jul. Ja, överste överstelöjtnant Vukos frontavsnitt. Grupperingen av brigad Vuko hade utkristalliserat sig på följande sätt. I latva ställningen befann sig en bataljon av vilken ett kompani låg i förpostställningar norr om sjön på Manuvara. Så som reserv i Kanasterrängen fanns en annan bataljon, vilken samtidigt säkrade den södra flygeln och för den skull höll ett kompani i Kohiravaraterrängen, sju kilometer öster om Latvajärvi. Fienden, som med sin huvudstyrka försökte avancera i riktningen Kumo och därifrån till Sotkamo, gjorde sitt yttersta för att skjuta överste löjtnant Vukos trupper längre åt Nurmes. Med sin nuvarande gruppering hotade Vuko allvarligt fiendens flank. Mot förpostställningen på Manuvara riktades oupphörligt en våldsam artilleri, granatkastar och gevärseld. I vissa avseenden kunde man också besvara denna. I slutet av december, den 29,12, fick nämligen löjtnant Vukko ett kanonbatteri, kapten Lallaya innan till sin disposition samt dessutom en förkortad fältkanon såsom pansarvärn. Från sin eldställning på Manuvaras krön behärskade kanonen fullständigt landsvägen. Särskilt häftig var elden den 3 januari, då försvararna för en stund tvingades lämna Manuvara, likaså den 4 då det föll omkring 300 granater på ett litet område. Våra egna granatkastare jämte kapten Lalayainens kanoner understödde infanteriet på ett avgörande sätt i dessa avvärjningsstrider. Efter resultatlösa daganfall försökte fienden den 7 januari på natten erövra Manuvara. Flera stridsvagnar understödde anfall er. Angriparna slog oss blodigt tillbaka. Annus så sent som den 12 kom gjorde fienden nya anfallsförsök med understöd av stridsvagnar. Två tanks gjordes aktionsodugliga och infanteriets attacker avvärjdes. Efter denna strid var allt jämförelsevis lugnt. De våras patrullverksamhet var livlig. Patrullerna ansatte fienden, broar sprängdes och motståndarens underhållsvägar minrades en brunn och fiendens tankvagnar och foderförråd, en last och personbilar. De fientliga patrullerna förintades ofta till sista man. Särskilt utmärkte sig reservsagenterna kaotianens och pulkkinens fjärrpatruller, vilka ofta långt borta på andra sidan gränsen hos stor uppståndelse. Patrull pulkkinen förlorade under dessa färder inte en enda man. B. Överste löjtnant Ilomäkning frontavsnitt. Striderna på löjtnant Ilomäkning frontavsnitt, norr om landsvägen, fingo efter julen en stilla prägel. Vid vägen Rastikumo låg de egentliga stridslinjerna omkring, 6 kilometer från varandra. Fiendens och våra egna patruller trängde turvis in i Hotaka-terrängen utan att dock bita sig fast där, Artilleriet var tidvis i livlig verksamhet. Det fientliga långskjutande artilleriet besköt flera dagar kojar igen, men så gott som utan resultat. I början av kriget rörde sig ryssarna undantagsvis till fots, även på sidorna av vägarna. Småningom tog de dock skidor i bruk. Ofta såg våra patruller hur man på sanna järvis is lärde sig konsten att gå på skidor. Snart visade sig de första skidlöparavdelningarna, vilka från Alasjärvi sökte sig längs Lohenjoki till Kikingoskivägen. Löjtnant Kekkonen hade dock ställt ut säkring i Lutja och Nivala. Vanligtvis gick det mycket illa för de ovana fientliga skidlöparna. En gång omringades en över hundra man stark avdelning, vilken sedan efter en tredje ny GNS-blockad förintades så gott som till sista man. I dessa skärmytslingar utmärkte sig särskilt Rasilas spaningsavdelning. Vår partigängarverksamhet var framgångsrik. En Pluton under fältväbel Vanikainen förstörde den 17,2 fientliga flygmaskiner som gått ner på en sjö och tog besättningen till fånga. Samma patrull kunde även på sitt konto skriva talrika färder till fiendens etappvägar. Skidlöparavdelning Muilanen vars energiska chef Sergiant V, Moilanen, under krigets sista dagar LJÖT hjältedöden på en patrullfärd till andra sidan gränsen, gjorde många järva färder varvid bilar och broar förstördes. Reservfenrikh Hatayya förintade den 26 januari med sin pluton i lamm i terrängen 40 fiender. Under patrullfärderna utmärkte sig alldeles särskilt löjtnant Kekonens beprövade gränsvaktssoldater och kumoreservister. Deras utomordentliga skidkunnighet, skogsvana och lokalkännedom utgjorde en ovärdelig tillgång. Till detta kom naturligtvis männens kärlek till hembygden. Den fientliga flygverksamheten, under krigets första veckor var flygverksamheten ytterst obetydlig på kummoavsnittet. Först i mitten av januari blev den livligare. Målet för anfallen blev till en början trängkolonnerna på vägarna. För att avvärja denna fara förbjöds trafik om dagarna. I närheten av förläggningarna byggdes splitterskydd och skyddsgravar grävdes. Lägerplatserna kamouflerades och onödiga stigar och vägar täcktes med ren snö. Den 19 januari anföll ofientliga jaktplan med maskingevär ett kompani som lägrat sig vid Kuravara, varvid förluster uppstod. Då. Nästa dag gjorde jaktplanen ett anfall mot Nurmes, där brigad WS viktigaste etappformationer funnos. Anfallet åstadkom kännbara förluster. Dessa anfall mot Nurmes Furchimo sedan till krigets slut. Den största motgången drabbade oss den 23,1 då en bomb slog ner i krigssjukhusets splitterskydd och 21 personer dödades, bland dem överläkaren, flera sjuksköterskor och patienter. Kummofronten hårdnar. Läget är som Salmi efter ratestridens slut. Efter striderna vid Rate, vilka den 7 januari ändades med den 44. Ryska divisionens fullständiga förintande ryckte Min i hårda strider prövade division vidare mot Riksgränsen. Fiendens spillror flydde österut. Jag hade erhållit order att förbereda mig för anfall mot Vasovara, som var fiendens viktigaste etappcentrum omedelbart på andra sidan gränsen. Den 12 januari vore mina trupper grupperade på följande sätt. Till höger i gränskröken vid Ylivucki under major Karnin kommando avdelta bataljon 15, kapten Harola, inviden IV nedsträck ersättningsbrigaden, löjtnant Karhunen och partigängarbataljonen 1. Sissi bataljon 1, kapten Häkkinen. Min avsikt var att med dessa styrkor tränga fram i ryggen på Vasovara. Gränsens sträckning erbjöd ett ypperligt tillfälle därtill. På landsvägen till Rate befann sig Infanteriregementet 65 under överstelöjtnant Mandelin i gränsens omedelbara närhet. I regementet saknades en bataljon, i bataljons nedsträck Infanteriregementet 65, vilken fogats till överstelöjtnant Susitaivals grupp norr om Somsalmi. Bakom infanteriregementet 65 befäste infanteriregementet 27 under överstelöjtnant Mackinney försvarslinjen på Purasioki västra strand. På vänstra flygeln hade lätta kompaniet Volanen ryckt fram till Purasbi. Av mina käcka trupper, vilka vunno de stora segrarna vid Somsalmi, hade överstelöjtnant Fagernäs regemente infanteriregementet 64, sänts åt annat håll. Detta regemente kallades direkt från slagfälten vid rate till nya uppgifter på Ladoga-fronten, där generalmajor Hägglunds stora förintelseaktion befann sig i sitt avgörande skede. Man gav löfte om att regementet skulle återbördas till Min division, då det utfört sitt värv. Först sedan fred slutits återvände det efter att hedersamt ha fullgjort sin uppgift. Vid gränsen var känningen med fienden svag. Befästningsarbeten utfördes på olika ställen. Nu och då hördes en krevad från Vasovarahållet. Flygverksamheten låg nästan helt nere. Vi gjorde dagligen patrullfärder till ryska sidan. Det gällde att rekognosera möjligheterna till framryckning på Vasovara-ställningens flanker samt i ryggen på den samma. Fienden var på sin vakt. Det lönade sig inte att tränga in i hans rike med svaga styrkor. Man möttes av korsur och rörliga säkringsavdelningar, vilka skyddade vasovara i alla riktningar. Stora styrkor iaktogås dock ej. Ryssarna försökte endast sällan patrullera på vår sida. I min stab granskades kartor över Östkarelen, vilka tagits av ryssarna, och möjligheter till aktion driftades. Underhållsvårigheterna skrämde mig. De träng och transportförband som stod och till buds tillät då i längre förbindelser än de vi hade. Under dessa dagar efter striderna unnades trupperna så mycket en vila som möjligt. Var man än fann en bastu, så eldades den dag och natt trots faran för bombardemang. I all hast byggdes även jordbastur, ty plågades av månadsgammal smuts. Också ohyran, dessa krigets trogna drabanter, utgjorde en allvarlig plåga. Mot den var bastun det bästa vapnet. De lediga stunderna användes flitigt till utbildning av manskapet. Med omsorg genomgick man de handböcker som ledningen hade utdelat. Likaså prövades VOM egna, talrika erfarenheter. Erövrade nya vapen, de ryska snabbelgevären, Automatgevären, granatkastarna och handgranaterna studerades noga. Alla ville lära sig. Hittills hade vi varit prisgivna åt flygarnas och pansarvapnens nåd. Ur det rika krigsbytet vid Som Salmi fick jag efter ansträngningar till min egen divisionsdisposition disposition tio pansarvärnskanoner och åtta luftvärnsgevär. Återstoden av kanonerna och luftvärnsvapnen gick till andra fronter jag gav jägarkapten A Möttönen order att av dessa våra vapen ställa upp en tung avdelning. Med iver och energi skred kapten Möttönen till verket. Hans raska gossar kämpade, sedan till krigets slut varhelst striden rasade som hetast. Lugnt och fast stod Odum i talrika strider bakom sina kanoner. Fiendens stridsvagnar voro i längre i stånd att terrorisera våra trupper. För detta effektiva pansarvärn svarade kapten Möttönen och hans artillerister, av vilka många oss sitt liv innan striderna tystnat. 9. Divisionen flyttas till Kumo. I mitten av januari besökte jag i Kajana staben för Nordfinska gruppen. Under detta besök diskuterades ett alternativ enligt vilket vi skulle avstå från fortsatt offensiv på Somsalmi-frenten och istället flytta huvudparten av min division till Kumo för att där, jämte de redan på och ställer befintliga styrkorna, slå fienden. Sedan jag satt mig in i situationen, kom jag till den slutsatsen att de tillbudstående trupperna vore allt för fåtaliga för ett sådant. Försök! Fienden hade i över en månads tid fått gräva ner sig i lugn och ro. Av erfarenhet visste jag att ryssarna vore utomordentliga pionjärer. På mycket kortare tid hade de i Somsalmi fått till stånd korsur, vilka motstod då det lätta fältartilleriets och granatkastarnas projektiler. Habits eller tungt fältartilleri fanns ej att tillgå och för fältkanoner hade vi endast obetydligt granater. Enligt min åsikt var även infanteriet otillräckligt. Endast ifall det bortsända Infanteriregementet 64 kunde frigöras från Ladogafronten, förelåg och alla förutsättningar för att lyckligt genomföra detta krävande anfall. Emellertid trängde fienden så djupt in i Kumo, att den högsta ledningen trots den osäkra utgången dock planerade ett anfall på detta avsnitt. Den 18 januari på kvällen emotåg jag en förberedande order om förflyttningen av min divisions huvudstyrka till Kumo. Transporten av Infanteriregementet 27 skulle påbörjas redan nästa dag. Enligt den egentliga transportorden, som kom mig tillhanda den 19,1, skulle av min stridsstyrka till en början endast Infanteriregementet 27, lätta kompaniet Volan och ett kanonbatteri förflyttas. Tre bataljoner och ett batteri skulle under major Karning kommando stanna kvar för Frontens försvar. Infanteriregementet 65 skulle tills vidare ligga i SomSalmi såsom gruppens reserv, men flyttades under de närmaste dagarna tillsammans med mina övriga trupper. Stridstyrkorna fördes med lastbilar och bussar under den mörka tiden av dygnet. Distansen var omkring 200 kilometer och kölden sträng. Trängen marscherade. Etappförbanden transporterades med tåg från Hyrinsalmi till Sotkamo, varifrån de marscherade till Kumo, 60 kilometer. Infanteriregementet 27 var sent på aftonen den 21 komma ett framme i Kumo och slog läger in vid vägen till Kikinkoski, 10-15 kilometer sydost om KJRKB igen. De övriga trupperna anlände följande dag, Infanteriregementet 65 dock först 24. 26, själv flyttade jag jämte min stab den 22, sedan skymningen fallit på och anlände efter midnatt till Kumo. Vi tog och kvarter i Jämes kaserner cirka 6 kilometer sydväst om KYRKB igen. Där stannade min stab trots luftbombardemangen ända till krigets slut. Min stab var i stort sett densamma som Isom Salmi. Den var synnerligen liten, men en var var också rätta mannen på rätta platsen. Vi arbetade och bodde i sju vanliga bostadsrum. Min outröttliga och energiska stabschef, kapten Alpo Martinen, höll alla trådar i fast hand. Sedan jag anlände till Kumo underställdes mig omedelbart överstelöjtnant i Lomäkning trupper. Brigad Vucco ställdes först den 28,1 under mitt kommando. Telefonförbindelse till överste löjtnant Vucko saknades alltjämt. Det stora motanfallet. Förberedelserna för anfall. Kartbild 4. Redan från Som Salmi hade jag sänt några officerare ur min stab för att orientera sig beträffande terrängen och läget. På basen av kartor och de uppgifter jag erhållit av spaningsofficerarna, gjorde jag sedan upp en allmän aktionsplan. Vägnätet och truppernas gruppering erbjöd då ett gott tillfälle att operera öster om Lammasjärvi, i flanken på fienden, som befann sig på Sannajärvivägen, och avskära hans förbindelse med Repola. I enlighet med denna ledande princip skred man utan demiröjism och till förberedelserna. Vägen från KYR-KBI till Rajavara, vilken anfallsgruppen skulle använda, var redan tidigare öppnad. Men vägen var smal. För att underlätta trafiken lät jag i ordning ställa talrika passagställen. Natten till den 24 januari öppnades vägen rajavara källkärnan. Nu kunde en anfallsgrupp koncentreras till trakten av Tjeljestinjärvi i flanken och ryggen på de fientliga formationerna. Öster om Lammasjärvi uppställdes depåer, där de i denna riktning opererande trupperna kunde hämta livsmedel och ammunition. Ett nytt fältlasarett ställdes upp i den enda återstående folkskolan norr om Lammasjärvi. Signalförbindelserna förbättrades. Av en till brigad Vukko om vägskäl började man draga en telefonledning djupt inne i skogarna. Dessa förbindelser voro färdiga vid månadens slut. Genom löjtnant Ilomäki och hans officerare inhämtade jag de noggrannaste uppgifter om framryckningsmöjligheterna till Sannajärvivägen. Samtliga på kartan utprickade bivägar voro ensnöde. Så långt det blott var möjligt utan att våra planer blottades öppnades nödiga framryckningsvägar för hästtrafik redan den 24-27 januari. Sålunda uppstod vägnätet, Polvela-Lutja-Kärlkärnan samt lutja nivala kärköla Omedelbart före offensivens början öppnades en bilväg längs Lammasjärvi, varför på detta viktiga avsnitt nu funnos två användbara vägar, av vilka isvägen naturligtvis kunde användas endast nattetid. Fiendens säkringspatruller rörde sig regelbundet cirka 4-5 kilometer norr om Sannajärvivägen. För att så länge som möjligt hemlighålla våra planer skulle anfallsvägarna på detta område öppnas först sedan anfallet börjat. Jag sände ut officerspatruller för att rekognosera anfallsriktningarna och särskilt de lämpligaste kolonnvägarna. Såsom ledare för denna rekognosering fungerade kapten Custillo i min stab. Redan natten till den 25 januari lät jag transportera infanteriregementet 27 till Rajavara. Tält av papp hade på förhand rests i de omgivande skogarna. Ända till krigets slut stod då de kvar och erbjöd då en utomordentlig hjälp åt förbimarscherande trupper i denna fullständigt krigshärjade trakt. Följande natt flyttades i bataljons nedsträck infanteriregementet 27, som kommenderades av kapten Sivonen till byn Kärlkärnan, från vilken det var endast 5 kilometer till den av fienden behärskade landsvägen. Enligt given order sköts en säkringsavdelning fram till södra ändan av Källkisten Järvi. Spaningen skulle sträcka sig endast en kilometer från Skönstrand. Säkringsavdelningen omfattade två gevärsplutoner ur ett. Kompani snedsträck infanteriregementet 27 samt ett maskingevär. Avdelningen kom lyckligt över sjön. Då avdelningens chef, reservlöjtnant Öman, den 26,1 vid 10-tiden jämte fyra man befann sig i spaningsuppdrag, fick han känning med en fientlig skidpatrull cirka 200 meter från stranden. Fienderna bur och snökåpor. I den skärmytsling som uppstod stupade Sergeant Kotiläinen. Under de närmaste dagarna inträffade ofta liknande patrullstrider. En rysk patrull 2. Officerare och 17 man förintades, som krigsbyte tog oss två snabbelsevär och fem maskinpistoler. Ryssarna och sin sida lyckades bränna Lammigård. Samtidigt med kapten Sivonens framryckning förflyttades avdelning Kekonens säkringsformationer närmare fienden den i Kesseli befintliga vakten cirka sju kilometer åt sydost och den i Lutja till Lammi. På detta sätt drogs en ridå för de kommande truppkoncentrationerna. Den fientliga flygverksamheten var utomordentligt livlig dessa dagar. Alla transporter måste försiggå nattetid. Vid dagsljus doldes strängen och trupperna i skogarna. Husen gåvo är tillräckligt skydd. Såväl rök ur skorstenarna som rörelse på gårdarna blottade inkvarteringen för flygarna. Också ute vid bivackerna gällde det att vara aktsam, så att lägereldarna inte drog och flygarnas uppmärksamhet till sig. Den 25 januari på kvällen föredrog jag min anfallsplan för generalmajor Thunpo. Truppernas gruppering hade redan då i stort sett fullbordats enligt mina projekt. Följande dag ankom gruppens anfallsorder. Enligt denna hade brigad Vukko att med delar av sin styrka binda fienden i de dåvarande ställningarna och med huvudkrafterna rycka fram via Kuravara till landsvägen nu och kumo färdig att fortsätta i endera av riktningarna Sanajärvi eller Sivakka. Brigaden underställdes mitt kommando den 28,1 klockan 12.00. 9. divisionen skulle samtidigt som vänstra flygeln säkrades, anfalla med huvudstyrkan i riktningen Sannajärvi, där vägen Rastikolvasjärvi skulle avskäras. Därefter skulle divisionen i samarbete med brigad Vukko vända i riktning mot Sivacka. Kankivara skulle erövras. Anfallet skulle börja den 29,1. Redan samma dag gav jag min grupperingsorder och den slutliga anfallsordern följande dag. En när avdelta bataljon 14 bäst kände terrängen gällde det att få bataljonen med anfallet. De två gevärskompanierna och granatkastarplutonen vid jyrtjenko lösgjordes, likaså det kompani som tilldelats avdelning Kekkonen. Så som förstärkning fick bataljonen dessutom spaningsavdelning 4, en pionjärpluton och en pansarvärnstropp. Denna bataljon som stod under kapten Miroles kommando, förflyttades den 27,1 på aftonen till Nivala. Tre bataljons nedsträck 65 under kapten Flink övertog ställningarna vid jyrtjenko Två bataljons nedsträck 65 under major Hyverinen förflyttades till en början till Rajavara. Av Mitt artilleri då endast tre och halv batterier gav jag ett batteri åt överste löjtnant Mäkiniemi för att stödja infanteriregementet 2-7 S framryckning. Återstoden sparades för riktningen Rasti. Ett inledande anfall den 28,1. För att rikta fiendens uppmärksamhet från huvudriktningen för det stundande anfallet gav jag åt överstelöjtnant Ilomäki order att med en bataljon redan den 28 komma att tränga in mot yli som enligt uppgift utgjorde ingen mans land. Tack vare en sådan framryckning skulle man nå omedelbar stridskänning med fienden vid Kankivara och Salmivara samt en utgångsställning för den av gruppen beordrade erövringen av Kankivara. För säkerhets skull höll oss dock ställningarna vid Jyrtjenkoshi besatta. Uppdraget att framrycka gavs åt tre bataljon snedstreck infanteriregementet 25 under kapten Salon Denna bataljon hade redan kännbart decimerats under sina talrika svåra strider. Ungefär en tredjedel hade avförts från styrkan. Framryckningen stöddes av 3, 8 och 9 batterierna under kapten Leve, ingälles ro fältkanoner. Omkring klockan satte sig trupperna i rörelse från Jyrtjenkoshi, där ställningarna omedelbart dessförinnan bemannats av tre bataljons nedsträck infanteriregementet 65. Främst i landsvägens riktning skidade sju. Kompaniet under reserv löjtnant ledning. Detta kompani fick i uppdrag att fungera som spets, emedan det tidigare hade satt ut talrika fällor mellan Jyrtjenkoshi och Hotaka. Dessa hade lätt kunnat bli ödestigra för trupper som ej kände terrängen. Landsvägen kunde icke användas, när talrika förhuggningar och minningar spärrade den. Framryckningen för sig gick i skogen, huvudsakligen på vägens östra sida. På en sträcka av omkring 4 kilometer, ända fram till Hotaka vägskäl, mötte trupperna inte ett motstånd. Ute i terrängen kompletterade kapten Salonis sin redan givna order. Nio kompani under reservlöjtnant E, Lati, förstärkt med två maskingevär, fick order att fortsätta cirka 500 meter i riktningen Rasti. I dessa trakter går vägen över en kärglänta. På norra sidan avgränsas kärret av en fortlöpande OS. Detta mål skulle kompaniet uppnå för att på åsen fungera som bataljonens förpost. För att spärra landsvägen fick kompaniet en pionjärgrupp. Sju kompani under reservlöjtnant A, Suronen, fick order att befästa ställningarna på den OS som sträckte sig väster om Hotaka vägskäl. Åtta kompani, reservlöjtnant Elokas, beordrades att gå i ställning öster om landsvägen på hotacka höga OS. Såväl 7 som åtta. Kompani fick en maskingevärspluton som förstärkning. Dessa hade dock ännu ej anlänt vid platsen. Till bataljonskommendörens disposition kvarlämnades endast en gevärspluton, vilken tagits av nio. Kompani samt ett till tvänne maskingevär. Kompani som bäst höll på att flytta till de för kompaniet anvisade ställningarna väster om landsvägen, möttes de av en ledsam överraskning. En betydande fiendeavdelning var dold i skogen och öppnade oväntat bakifrån eld mot kompaniet. På området funnos nämligen sedan länge övergivna ryska rishyddor, i vilka fienden nu hade gömt sig. Då smattret av kulorna begynte höras bakifrån, vände löjtnant Sironen sitt kompani tillbaka för att fördriva fienden. Ödet var dock denna duktige reservofficer ogunstigt. Han stupade i spetsen för sina män genast i stridens början. Samtidigt förlorade artilleriets eldledningsgrupp, vilken var på väg till förpostställningarna, flera män och sin radio. Telefonförbindelsen var först då under byggnad, varför artilleriet inte kunde medverka under detta skede. Under tiden hade löjtnant Lati med sitt kompani lyckligt nått Kärgläntan halv kilometer åt Rastihållet. Då han bakifrån hörde häftig eld skyndade han själv med en liten avdelning för att taga reda på vad som hänt. Väl framme på stridsplatsen gick han utan dömer ÖISMHL löst på fienden. Åter var dagen olycksbringande för kapten Salon bataljon, även löjtnant Lati stupade i den hårda närkampen. I honom förlorade bataljonen en järv, av männen aktad kompanichef. I detta kritiska skede kom maskingevären till platsen. Reserfen gick Sarinens Pluton, vilken tilldelats löjtnant Saronens kompani, gick i ställning alldeles invid landsvägen. Därifrån västerut var åsen full av fiender. Maskingevären begynte spela. Fienden ansåg det nu klokast att i skydd av skogen retirera till sin egen sida. Samtidigt uppenbarade sig vid Hotaka vägskäl några fientliga tanks. Nio, kompaniet, som förlorat sin chef, hade inte hunnit bygga något hinder förrän stridsvagnarna kommo. Kapten Salomis, som själv befann sig på vägens östra sida, förlorade sålunda kontakten med det kompani som låg på västra sidan. Bataljonens pansarvärnskanoner hade beklagligtvis lämnats i kolonnens kö och vore således inte på platsen. Även åtta. Kompaniet råkade i strid då det besteg slutningen av hotakaosen. Också där hade fienden dolt sig på olika håll. Då kompaniet inte med stafetters hjälp fick förbindelse till bataljonskommandören. beslöt kompanichefen att lösgöra sig. Stridsbullet väster om landsvägen förflyttade sig enligt hans uppfattning bakåt, i riktningen Jyrtjenkoshi. Solunda återvände kompaniet, utan att kapten Salon visste om det, tillbaka till sina forna ställningar i Jyrtjenkoshi. Väster om landsvägen tog den städsrådiga rådige reserv de splittrade trupperna under sitt kommando och lät dem gå i försvar i de ställningar som varit avsedda för sju. Kompaniet. På landsvägen patrullerade fortfarande fientliga stridsvagnar som förhindrade all förbindelse till bataljonens kommendör. På vägens östra sida upprättade kapten Salomis med sin reservpluton, Pluton, Vurinen, försvar. Återstoden av maskingevärskompaniet, kapten Kokila, eller sex maskingevär, fick denna uppgift. De behärskande kullarna vid Hotakavoro i ryssarnas händer sedan åtta. Kompaniet nu lösgjort sig. Dagen förvandlades till afton. Ryssarna anföllo ej. Endast stridsvagnarna attackerade i vägens riktning. Först efter mörkrets inbrott fick kapten Salonmys telefonförbindelse till överste löjtnant Ilomäki. Han erhöll då besked om åtta. Kompaniets reträtt till Jyrtjenkoshi. Också skingrade delar ur de övriga kompanierna hade kommit dit. På aftonen sändes samtliga vilsegångna tillbaka till eldlinjen. På natten fördrevs fienden slutligt från Hotakaosen, som åtta. Kompaniet nu tog i besittning. Hinder och ställningar byggdes skyndsamt. Landsvägen spärrades med tvenne hugningar. Dagen hade varit tung för bataljonen, som förlorade två kompanichefer, båda duktiga reservofficerare. Reservfänrik Tammivori Tamivori blev nio. Kompaniets chef, medan reservlöjtnant S. Knutila fick sju. Kompaniet. Förlusterna i manskap vore för bataljonens vidkommande små, två stupade och fem sårade. Artilleriet förlorade tre stupade. De ryska förlusterna vore omkring 30 stupade. Under dagens strider hade många krigare utmärkt sig. Ett särskilt omnämnande förtjänar sanitetskorpral Memmi, som rakt framför fienden under stark eld hämtade en sårad kamrat. Sanitärerna fingo under de växlande och osäkra förhållandena i och ofta tillfälle att visa sin duglighet och sitt mod. Den fientliga divisionen inringas 29-31,1. Arbetsfördelningen inför det stora anfallet, som skulle börja den 29,1, var följande. Grupp Ilomäki, 3 bataljons nedsträck Infanteriregementet 25, 3 Bataljon snedsträck Infanteriregementet 65, 2 och halv batteri i snedsträck fältart, reg. 9 med flera riktar klockan 8.00 kraftig artilleri och granatkastareld mot Kankivara samt erövrar Åsen efter särskild order. Avdelta Bataljon 14, förstärkt med en pansarvärnstropp, en pionjärpluton och spaningsavdelning 4 rycker fram till Lulati, avskär landsvägen såväl öster som västerut, förstör fiendens i Lulati befintliga förråd och förbereder sig för att fortsätta framriktningen mot Sivacka. Infanteriregementet 27, förstärkt med ett batteri och två pansarvärnstroppar, rycker fram via Lettovara till Sannajärvivägen, rensar med en del av styrkorna landsvägen fram till Löjtövara och blockerar med åtminstone en batalj vägen på detta ställe österut. Huvudstyrkan framrycker västerut till östra stranden av Alasjärvi och Sönajärvi, färdig att fortsätta till Lulati. Brigad Vukko, som förstärkts med avdelta bataljon 12 ur överste Rapanas trupper, håller sina nuvarande ställningar och framrycker med tvenne bataljoner via Kouravaara till landsvägen Sivakalexa fortsätter med en bataljon till Sannejärvis södra strand, varifrån förbindelse till Infanteriregementet 27 och med en bataljon till Sivacka, där landsvägen avskäres. Så som min reserv kvarstannade Infanteriregementet 65 minus två bataljoner vid Rajavaara. Avdelning Kekkonen underställdes regementet, som även svarade för säkringen av västra flanken. Likaså låg lättakompaniet Volanen i reserv väster om KYRKB igen. Anfallet skulle börja sålunda att Sönajärvi och Sivaka vägarna nåddes klockan 8.00. Trupperna satte sig i rörelse på natten vid femtiden. Vädret var milt, temperaturen 10 grader. Vägarna hade under de föregående dagarna öppnats fram till grupperingsområdena. Därifrån vidare hade vägriktningarna såvitt möjligt rekognoserats. Först under själva framryckningen skulle vägarna öppnas för trängen. I avdelta Bataljon 14, S anfallsriktning, hade rekognoseringspatrullerna funnit en gammal timmerväg i närheten av Lulati. Den gick genom svår terräng. Kapten Mullolés framryckning var under dessa förhållanden tung och långsam. Före middag var han dock cirka 400 meter från landsvägen. Fientliga patruller hade observerat de annalkande kolonnerna, vilka, så som sedermera framgick, trängde mot fiendens måhända ömmaste punkt, nämligen stabens lägerplats. Därför gick fienden redan på eftermiddagen till anfall mot bataljonen och attackerade den såväl i flanken som i ryggen. Den beprövade bataljonen stod dock ståndaktigt kvar. löjtnant Mäkiniemis regemente infanteriregementet 27 ryckte fram på två kolonner längs på sockenkartan utprickade småvägar. De visade sig vara mycket svåra för fordonen. I den största kolonnen avancerade två bataljon snedstreck 27 under kapten Sivonen med uppgift att västerut blockera sjöpasset Alasjärvi-Sannajärvi. I den östra kolonnen framryckte i täten tre bataljons nedsträck infanteriregementet 27 under kapten A. Airimo. Bataljonen skulle vid Lettovara svänga mot Reshkavaara och rensa vägen fram till Löjtövara, där vägen skulle spärras för den österifrån kommande fienden. I andra linjen följde ett snedstreck infanterregementet 27, kapten E. Lasila. Av bataljonen hade överste löjtnant Mackinney hållit ett med maskingevär förstärkt kompani, som därjämte ansvarade för säkringen av källkisten Järvis östra och västra strand. Tre bataljon snedstreck 27, som hade den kortaste vägen till Lettovara nådde detta sitt mål efter två timmars tung skidmarsch. Fienden hade övergivit husgruppen, kring vilken sågs talrika skyttegropar. Vid niotiden kom bataljonen utan strid till landsvägen vid en nedbränd stuga i Reuka. Vägen spärrades med en förhuggning. Bataljonen vände sin front mot öster och sände fram spaningspatruller mot löjtövare. Invid en OS observerades ett fientligt näste, vars manskap omkring 15 man förintades. Småningom kom och pansarvärnet och granatkastarplutonen fram och fördes i ställning. Det började skymma. Tälten restes och männen fingo sitt första målmat. Kapten Sivonen, två bataljons nedsträck Infanteriregementet 27, satte sig i rörelse redan klockan 3.30. Natten var ännu bäckmörk. Efter en synnerligen ansträngande marsch nåddes landsvägen vid niotiden. Fronten vändes västerut, i främsta linjen stod och tvänne kompanier. Kompanierna upptäckte att skogen framför dem delvis huggits ned och att de nedre grenarna avlägsnats. Inom kort fick man även syn på två stora förskansningar av stock, i vilkas väggar skottkluggar sköndes Ur rökfånget steg mäktig rök. Med en snabb eldöverrumpling nedgjordes de ett ont anande posterna. Genom dörrarna trängde några fiender ut, vilka möttes av samma öde. Småningom vaknade motståndaren ur sin förvåning. Genom skottgluggarna öppnades häftig eld med maskin och snabbelsevär. Kvistar och barkflisor flög och omkring pojkarna, men kulorna ringde över. Pansarvänskanonerna vilka följde efter, och order att gå i ställning, två söder om och två norr om vägen. Pionjärerna började bygga en förhuggning. Man hade hunnit blockera vägen, däremot inte minra den, när två stridsvagnar västerifrån uppenbarade sig. De vågade dock inte köra mot förhuggningen, utan öppnade endast eld med sina kanoner och maskingevär. Våra egna pansarvärnspjäser, hade ännu inte hunnit gå i ställning. Efter några timmar visade sig en svärm fientliga jaktplan för att rekognoscera läget, som säkert var synnerligen oklart för fiendens ledning efter det våra trupper hade skurit av samtliga telefonledningar. Inom kort började även det fientliga artilleriet att från Cannas beskjuta bataljonen. Man försökte ta korsurna med stormning. Den unga, hurtiga reserfen Vik Eskelinen, som redan i striderna i Som Salmi hade utmärkt sig, störtade sig med några man mot förskansningen på vägens norra sida. Han hade redan hunnit slänga in några handgranater genom skottgluggarna, då han träffades av en dödande kula. Endast med möda lyckades hans trogna män rädda hans kropp. Ej heller granatkastarna med vars hjälp man försökte bryta motståndet, räckte till. Befästningarna vore allt alltför starka. Nedslagen på taken tvingade i varje fall en del av männen ut, dessa stupade sedan i kulregnet. Under tiden hade den första pansarvärnskanonen förts i ställning och den började nu beskjuta befästningarna. Männen kände en viss berättigad stolthet, då deras i som salmi erövrade kanoner nu tjänade Finlands sak. Inifrån hördes ett fruktansvärt oväsen då granaterna slog och igenom väggarna. Men ryssarna gåv och sig inte. I skymningen iakttogs livlig rörelse på deras sida. Tanks visade sig åter på vägen, beskjutande bataljonen, vars med en logo i snögropar. Rop och skrän hördes. Honsignaler och visslingar jödo. Fienden gick till anfall med stöd av nya hjälpstyrkor, men inför vår eld tynade anfallet av. Våra pansarvärnskanoner fingo inom kort in en fullträff på en stridsvagn, som brann med stor låga. Också en annan. Stridsvagn skrotades ned. Efter detta höll och sig de hatade järnvidundren på avstånd men stockförskansningarna höll och stånd ännu vid aftonens inbrott. Våra egna trupper och alldeles framför dem och höll oss skottgluggarna under ständig eld. I bataljons snedsträck Infanteriregementet 27, som kommenderades av kapten Lasila, ryckte fram i tre bataljons snedsträck Infanteriregementet 27 S-spår, och nådde landsvägen väster om vara klockan 9.45. Före middag hade bataljonen rensat landsvägen västerut på en sträcka av cirka ett och hal kilometer och etablerat förbindelse med kapten Sivonen. Enligt order fortsatte kapten Lasila med sina huvudstyrkor till Sannajärvis strand, som nåddes i skymningen. För att underlätta bataljon Sivonens framriktning gav överste löjtnant Mäkiniemi på aftonen vid 19-tiden order åt kapten Lasila att med ett kompani anfalla landsvägen väster om stockförskansningarna. Detta uppdrag gavs åt två. Kompani nedsträck infanteriregementet 27 under reservlöjtnant Katainen, som omedelbart satte sig i rörelse. Till följd av fiendens hårda motstånd dröjde det dock ett och ett halvt dygn innan kateinen kom fram till vägen. Återstoden av bataljonen kvarstannade över natten vid Jumi och Järvenpää gårdar för att säkra Sannajärvis strand. Underhållet av bataljonerna förorsakade naturligtvis stora svårigheter. De nyss öppnade vägarna och tunga för hästarna i den kuperade terrängen. Fientliga patruller attackerade kolonnerna. Nu hade fiendens huvudväg skurits av, huru det ännu fanns trupper öster om kapten Airimo. Löjtövara, där ankomsten av nya styrkor skulle förhindras, hade i heller nåtts. För den skull gav jag ett förstärkt kompani, Härö, ut två bataljons nedsträck infanteriregementet 65, som låg i reserv, åt överste löjtnant Mäkiniemi med order att låta detta marschera direkt på Löjtövara. Överstelöjtnant Ilomäki fick order att istället för detta kompani avstå ett annat U3 Bataljon nedsträck Infanteriregementet 65, PIRRÖ. Så som nämnts hade brigad Vucko före anfallet fått en betydande förstärkning. Avdelta bataljon 12 under överstelöjtnant Rotsalos kommando hade tidigare tillhört överste Rapanas trupper, men underställdes nu brigaden. Bataljonen hade den 27 kommit anlänt till Kumo. Enligt löjtnant Vukos anfallsorder framrycker två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 under kapten E, halonen mot Sivacka, binder fienden där och avskär landsvägen. Avdelta bataljon 12 avancerar först till Liksavägen, färdig att fortsätta antingen mot Sivacka eller Klemetti. Så som överste löjtnant Vukås reserv kvarbliva tvenne kompanier ur i bataljon nedsträck infanteriregementet 25 samt en briden Pluton. Avdelta bataljon 12 förflyttade sig den 28.1 på aftonen till en plats nordost om Kouravaara. Vägen hade öppnats ända fram till Kouravaara, men härifrån framåt måste trängen taga sig fram över obanad mark. Vid midnatt var bataljonen framme och slog läger. Kompani Karinemi, 2, kompani snedsträck avdelta bataljon 12, fortsatte utan att vila till sanavara och erövrade tidigt på morgonen denna OS av fienden. Vägen spärrades såväl norrut som söderut. Återstoden av bataljonen nådde landsvägen först klockan 15.00. Trängen hade inte FÖRMOTT följa. Hästar och slädar sjönko djupt ned i den nästan bottenlösa snön. Utmattade måste hästarna anstränga sig för att komma framåt. Med körkarlarnas hjälp nådde man dock småningom målet. Två bataljons nedsträck Infanteriregementet 25 ryckte under dagens lopp fram till landsvägen utan känning med fienden ungefär 4 km sydost om Sivacka. Vägen spärrades med förhuggningar. På aftonen gav jag löjtnant Vukko order att med avdelta bataljon 12 vända mot Lulati och med ett kompani ut två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 mot Kärkölä, närmast för säkring av Sunajärvi. Därjämte gav jag order att förflytta lätta kompaniet Volanen närmare fronten, till Nivala, såsom skydd för underhållsvägen till Kikinkoski. Kapten Murrau lyckades inte nästa dag komma framåt. Mitt på dagen gjorde fienden efter artilleriförberedelse ett frontalt anfall samt attackerade samtidigt Murulés vänstra flankskydd. Efter en strid, vilken varade i tre timmar, avvärjdes anfallet. Artillerielden fortsatte till kvällen. Överstelöjtnant Mäkiniemis mest brådskande uppgift var att nå löjtövara och där stänga vägen för fientliga hjälpstyrkor. Kompani Härö U2 bataljons nedsträck infanteriregementet 65 anlände den 30.1 på morgonen till tjälkärnan och fick order att avancera öster om tjälkistenjärvi till löjtövara, där kompaniet skulle bygga en förhuggning över vägen och gräva ned sig. Kompaniet kom också till målet, men tvingades efter fiendens påtryckning att i skymningen draga sig tillbaka samma väg som det kommit. I närvägen till vilket pris som helst måste spärras gav överste löjtnant Mäkiniemi order om att ett kompani ur i bataljon infanterie-regimentet 27 samt en pansarvärnskanon genom en kringgående rörelse söder om de fientliga nästerna skulle rycka fram till löjtövara. Uppdraget gavs åt kompani 1, kompani snedsträck regimentet 27, som anträdde den tunga skidmarschen. Från ukombara följde kompaniet den av ryssarna förbättrade, nya vägen till Löjtövara. Terrängen var så svårforcerad att pansarvärnskanonen icke kunde tagas med. Jag ställde till överstelöjtnant Mekiniemis förfogande ytterligare ett kompani ur infanteriregementet 65, Kompani Leino, men endast en Pluton av detta stod omedelbart att disponera. Dessutom underställdes honom Infanteriregementet 6-5, S Granatkastarkompani. På aftonen fick löjtnant Turchinen vid Infanteriregementet 2-7 S stab order att taga befälet över denna trupp, nämligen Kompani Härö, spaningsavdelning Komuleinen, två pionjärgrupper, en granatkastarpluton och en pansarvänskanon. Med den skulle han taga löjtövare mot vilket kompani Hyvönen samtidigt väntades västerifrån. Löjtnant Sutjeinen samlade sina avdelningar i terrängen öster om Källkisten Järvi, anordnade utspisning för de genomtrötta männen i kompani Härö samt sände iväg spaningsavdelningen mot Löjtövara. Den egentliga framryckningen skulle börja efter midnatt. Kapten Airemo fortsatte sitt anfall i grinningen. Nio, kompaniet, som befann sig söder om landsvägen, tog sig stridande fram till den skogbeklädda åsen. Framför låg dock en kärglänta, bakom vilken sågs en omkring 30 meter lång förskansning av stocksamt bemannade skyttegravar, vilka hejdade framryckningen. På landsvägen rörde sig även två stridsvagnar. Norr om landsvägen, djupare in i skogen, avancerade Nio. Kompaniet. Det hade knappast kommit i rörelse förrän ett våldsamt motanfall sattes in. I skogen uppstod en häftig strid, men småningom drog sig fienden österut, kvarlämnande ett trettiotal stupade på platsen. Ett stycke längre fram nåddes randen av ett kärr, på andra sidan hade fienden befäst sig i korsor. Vi kände till att det i fanns omkring en fientlig bataljon, som kunde bryta sig ut i ryggen på Löjtövaras försvarare. Jag hade därför givit order om att omedelbart isolera denna fiende. Detta uppdrag utfördes av sju. kompaniet som skidade från lättovara rakt mot Losso. Det konstaterades att på Losoåsen hade uppstått en veritabel korshustad, vilken var befäst i alla riktningar. Direkt skjutande kanoner hälsade nykomlingarna, man fick lov att nöja sig med att tills vidare bevaka området. Kapten Sivonen fortsatte på morgonen att med sina direkt skjutande kanoner mjuka upp stockförskansningarna. Genom fullträffar förstördes på landsvägen tre stridsvagnar och ett par bilar. En framryckning i vägens riktning skulle ha krävt alltför stora offer i den öppna terrängen. Därför beordrades löjtnant Karasmas kompani på eftermiddagen att söderifrån göra en kringgående rörelse samtidigt som löjtnant Katainens kompani sökte sig till landsvägen längs Sannajärvis strand. Vid kvällens inbrott befann sig kompanierna omkring 500 meter söder om landsvägen. Fänrik Kusellas batteri, som stod till överste löjtnant Mies disposition, besköt hela dagen fientliga ställningar i kana av spaningen att döma med gott resultat. löjtnant Rotsalo, avdelta bataljon 12, satte sig med sin bataljon vid pass klockan fem i rörelse i riktning mot Lulati. Kompani Jusila, ett kompani snedsträck infanteriregementet 25, befann sig då redan på väg mot Tjähjelä, där man visste att fienden uppehöll sig. Det gällde att taga sig fram cirka åtta kilometer genom orörd ödemark. De oundgängligaste förnödenheterna transporterades i pulkor, granatkastarna, maskingevären, ammunition och ett par tält per kompani. Omkring en kilometer från Lulati fick kompani Rasi, som ryckte fram på högra flygeln, stridskänning med en fientlig förpostställning. Fienden hade grävt ner sig Trots upprepade försök kom kompaniet ej framåt. Spaningen gav vid handen att fiendens säkringskedja sträckte sig omkring en kilometer från Lulati åt väster, varför landsvägen lättare kunde avskäras längre västerut. Aftonen och natten användes till spaning och gruppering av trupperna för anfallet. Vila var det inte tal om på grund av bristen på tält. Eldar kunde ej heller tändas. En när fienden låg alltför nära. Ryssarnas artilleri och granatkastare besköt och nu och då den terräng där bataljonen befann sig. Löjtnant Jusilas kompani nådde vid 11-tiden Kärsöla udde på Sannajärvis södra strand. Fienden syntes i till, ehuruhusen bur och tydliga spår efter en tidigare hemsökelse. Byn hade bränts ned Längst inne i Luhelaheviken observerades en vidsträckt korsostad. Där landade också ett stort flygplan, som återlyfte. På isen invid den norra stranden rörde sig bilar, tanks och hästfordor. Kapten Hallonens Bataljon, två bataljon snedstreck infanteriregementet 25, fördrev i riktningen Sivacka fientliga förposter men stötte nära Sivacka vägskäl på en fältbefäst ställning, vilken höjdade framriktningen. Ett par stridsvagnar understödde Sivackas försvarare. Emedan det visade sig svårt att avskära vägen vid Sivacka, sändes fem. Kompaniet under reservlöjtnant Tajila emot Klemetti. Ungefär mitt på dagen kom kompaniet, omedelbart väster om Klemetti, fram till vägen. Det lyckades kompaniet att från sina ställningar förstöra flera bilar och hästfordor, vilka försökte komma förbi. På dagen gav överstelöjtnant Vukko order åt två bataljons nedsträck infanteriregementet 25 att med ytterligare ett kompani förstärka avdelningen vid Clemetti. Följande dag, den sista januari, gick kapten Murol senare på dagen till anfall med vägen som mål löjtnant Wucko hade av mig erhållit order att samtidigt anfalla söderifrån, avdelta bataljon 12. Trots det allvarliga motståndet avancerade Murol, cirka 200 meter, varför bataljonen nu väl behärskade landsvägen. Löjtnant Tsutjinen, som föregående afton fått i uppdrag att återtaga det förlorade löjtövara, konstaterade genom sin spaning att en betydande fientlig avdelning fanns vid en sjö omkring två kilometer åt sydväst från Löjtövara, Silmelampi. Ryssarna hade stannat vid ett kärr och disputerade nu högljutt sinsemellan. Löjtnant Tutjenen närmade sig försiktigt. Två maskingevär fördes i ställning vid kärrets rand. Några maskinpistolskyttar sändes fram på flyglarna, alldeles i fiendens närhet. Eld öppnades samtidigt med alla vapen. Dess verkan var förintande. Under anfallet utmärkte sig särskilt Reserv Fänrik avdelning. De överlevande fienderna drog och sig tillbaka till en skyddande deld. I detta skede av striden fingryssarna, vilka ursprungligen räknat cirka 250 man, hjälp från löjtövare. Sålunda förstärkte gingo dem till anfall. Löjtnant Tutjanan lät nu de medhavda granatkastarna gå i ställning. Under deras eld stupade fienderna i högar. Småningom mattades anfallen av. Framryckningen kunde fortsätta. Som så ofta var fallet under vinterkriget vaknade nu många skenbart stupade till liv. De hade förställt sig som döda för att bakifrån kunna beskjuta våra trupper. Till och med det inträffade att fienden lyfte sina armar som tecken på underkastelse, men då man sedan närmade sig honom drog karen fram sin maskinpistol och öppnade eld. Sådana erfarenheter manade till försiktighet visavi stupade och män, vilka gåvo sig till fånga. Då stridsplatsen undersöktes och fångarna förhördes kunde man fastslå att anfallet hade utförts av den nyligen anlända tredje sibiriska skidlöparbataljonen. Samtliga män hade vita alpinisträkter och halvautomatiska gevär. Därtill ingick i utrustningen snabbelsgevär, miniatyrkastare och maskinpistoler. På valplatsen låg det omkring 200 stupade. Av bataljonens tvenne kompanier undkomma endast 21 man. En när Löjtövara såg ut att bli en nyckelposition och kapten Airimo ännu inte hade nått sitt mål, gav jag befälet över Löjtövara åt kapten Mankonen ur min stab. Han anlände till platsen just då den ovan striden pågick. Sedan männen ätit och vilat sig litet, fortsatte kapten Mankonen på aftonen den 31 januari med sina små avdelningar i riktningen Löjtövara där man antog att Kompani Hyvönen redan befann sig. På den norra stranden av Silmeland kvarlämnades en fältvakt på ungefär två grupper för att säkra flanken. Terrängen utgjordes av svårforcerad uppförsbacke. Under skärmytslingar med små fientliga styrkor kom man dock framåt och löjtövaren nåddes klockan 23.00. Kompani Leino var nu i sin helhet framme. På vägen iakttogs en rätt livlig trafik. Skyddade av stridsvagnar körde bilar av och an. Nu kunde man även konstatera att Kompani Hyvönen några timmar tidigare lämnat Löjtövara sedan männen mattats ut och ammunitionen tagit slut. Med handkraft släpades avdelningens två pansarvärnskanoner i ställning på den östra sluttningen av Löjtövara. På natten byggdes förhuggningar såväl öster som västerut och bakom dem grävde männen sig snögropar i vilka de sedan fingo utstå de allra hårdaste strider. Vägen var spärrad österut och förblev det till krigets slut. På order av överste löjtnant Mäkiniemi återvände ett kompani snedstreck infanteriregementet 27, till vilken fogades halva tre. Kompani nedsträck infanteriregementet 27 och en pansarvärnskanon, ännu samma natt till löjtövara. Under ledning av sin nya chef, reservfänrik Fänrik kom avdelningen fram några timmar efter kapten Mankonen och besatte ställningarna mellan landsvägen och Löjtöjärvi. Kapten Mankonen fick sålunda en välkommen förstärkning. Kapten Ayrimo hade emot sig en fiende, som genast på morgonen med understöd av stridsvagnar försökte kasta hans kompanier ur deras ställningar. Vår pansarvärnskanon sköt dock inom en halv timme två tanks i brand och därmed var anfallsivern slut. Bättre effekt hade de fientliga stockförskansningarna, på vilka man trots den skarpa beskjutningen inte kunde se någon åverkan då motståndet här var oväntat hårt och sannolikt kunde brytas endast med hjälp av artilleri eller genom inringning, uppmanade jag överste löjtnant Mäkiniemi att lösgöra ytterligare ett kompani för löjtövare. Man fick även ihop ett kompani på det sättet att en Pluton togs ur varje kompani som stod framför ruka. tre bataljons nedsträck infanteriregementet 27, chef blev reserv Fänrik Kapten Sivonens kompanier, vilka och söderifrån, strävade energiskt framåt och kom och under dagens lopp in till landsvägens omedelbara närhet. De mäktiga stockförskansningarna vid vägen höll och fortfarande stånd, hur de vore fullständigt kringrända. Norr om landsvägen erövrade Sivonens stötgrupper på kvällen den där befintliga förskansningen. Stupade fiender hittades till ett antal av inemot 50 man. Överstelöjtnant Rotsalo försökte med alla krafter att enligt order upprätta förbindelse med kapten Muroles trupper. Emot honom stod dock starka fientliga ställningar med artilleri, granatkastare och tanks. Först efter sega ansträngningar lyckades trupperna tränga in i fiendens ställningar och erövra en del av nästerna. Kompani Karinemi som ryckt fram till vänster, nådde vägöppningen på morgonen. Här rörde sig fientliga stridsvagnar. Undersigent Heiskanen kröp med sin grupp till landsvägsdiket och behövde inte vänta länge förrän en stridsvagn slamrade fram till platsen. Heiskanen lyckades slänga en bunt laddning under vagnen, vilken inom ett ögonblick nådde sin resa slut. På natten minnade Heiskanen med sin gruppvägen. Då två stridsvagnar senare på dagen anlände för att boxera bort den skadade vagnen, möttes de av samma öde. Fienden hade förhållit sig lugn såväl i Rasti Avsnittet, som vid Latvajärvi och Kikinkoski. Emedan det nödvändigt behövdes krafter i stridernas brännpunkt, lät jag från Ras till Fronten lösgöra två gevärskompanier, U3 Bataljon nedsträck infanteriregementet 65. I deras ställe fick överste löjtnant Ilomäki manskapet från ett batteri, som saknade pjäser, samt Min Divisions trängkompani. Ryssarna repar sig fortsatta finska anfall, 1,2. Den i februari var kapten Muroles läge i stort sett oförändrat. Bataljonen hade grävt ner sig cirka 200 meter från landsvägen och behärskade denna med sin eld. Pansarvänskanonerna släpades i ställning vid skogsbrynet. Under dagens lopp lyckades de att förstöra tre stridsvagnar och två kanoner. För att skydda underhållsvägen till löytövara låg endast en liten fältvakt vid Kylmejärvis norra strand samt en grupp krigspoliser vid östra ändan av källkisten Järvi. Natten till den 1 februari anföll fienden fältvakten med ett kompanistyrka styrka och kom fram till Lötövaravägen. Överste löjtnant Mäkiniemi gav löjtnant Tutsieinen i uppdrag att öppna underhållsvägen. Andra trupper än Reserv för Hanhirovas krigspolisgrupp och ett tiotal av kapten Mankonens trängkarlar och sjuka stod då inte till buds. Till all lycka medförde trängkarlarna även två maskingevär. Fienden låg i ställningar på Silmelampis södra strand med front mot vägen. Löjtnant Tutjinen placerade maskingevären så att de kunde skjuta över sjön i fiendens rygg. Med sin rörliga kraft riktade han en stöt mot fiendens flank. Den första attacken mattades av sedan stötgruppens chef, fältväbel Hurskainen, stupat. Reservfänrik Hanhirova, som med några krigspoliser hade säkrat österut, blev nu chef för stödgruppen. Djärvt och oförskräckt gick han ursinnigt kommenderande till anfall emot den övermäktiga fienden. 80 stupade lämnades av motståndaren kvar på platsen. Återstoden flydde österut. Vägen till löjtövare var återfri. Männen hade fullgjort sin uppgift alldeles lysande. I ehuru ungefär hälften utgjordes av kockar, körkalar och febersjuka. Efter striden anhöll många av dessa att få komma ut till eldlinjen för att där få slåss med vapen i hand. Då morgonen grydde inleddes ett hårt tryck mot löjtövare. En kolonn omfattande tio lastbilar och eskorterad av flera stridsvagnar försökte österifrån tränga igenom ställningarna. Lyckligtvis hade kompani Lisananti spärrat vägen med en förhuggning. Stridsvagnarna stannade framför barrikaden och inledde en eldstrid, vilken varade till aftonen. Även det fientliga infanteriet gick till anfall i skydd av stridsvagnarna. Alla försök avvärjdes. Reserfenrik Rice och hans Pluton utmärkte sig särskilt denna svåra dag. Med sin otroliga järvhet räddade han mången situation, som föreföll hotande. Dagen krävde dock såväl hans som hans Ordonnans, soldat Kartunens, liv. Småningom började man känna ett lindrigt tryck också västerifrån. Spaningen utvisade att det fanns ett fientligt korsområde endast 800 meter väster om våra ställningar. Längre fram, vid Loso visste man att det fanns en bataljon, vilken ännu inte var fullständigt isolerad. Det gällde således att bilda en hållbar front även västerut, tills krafterna räckte till för att förinta också den därvarande fienden. El Kapten Ailemos riktning förändrades inte läget nämnvärt under dagens lopp. Den Illusos stående fienden gjorde ett kraftigt utbrytningsförsök och fördrev för en kort tid kompani Vuristo som bevakade Losso också västerifrån attackerades kompaniet. På aftonen återställdes läget. På grund av dessa händelser kunde inte kompani Virima, så som man hade förutsatt, nå fram till löjtövare under dagens lopp. Kapten Sivonens kompani fortsatte erövringen av de återstående förskansningarna. Redan på morgonen hade männen lyckats komma alldeles in till den på vägens södra sida belägna förskansningens väggar. En pionjärgrupp klev upp på taket och slängde in handgranater och sprängladdningar genom rökfånget. Trots uppmaningar gav sig fienden inte, utan lät sig kämpas ner till sista man, varvid striden varade nästan ett dygn. De stupade fienderna voro omkring 100 till antalet. Nästet var beväpnat med fyra maskingevär samt talrika snabbels- och automatvapen. Framför löjtnant Rotsalo var motståndet särskilt kraftigt, varför bataljonen för undvikande av onödiga förluster erhöll order att gräva ned sig. Lulati var nu i varje fall isolerat västerut. En del av kompani Karinimi förflyttade sig i skydd av mörkret till landsvägens norra sida. Ett fientligt jaktplan förstördes på Sannajärvis isar. Väster om Clemetti försökte fienden med understöd av artilleri fördriva våra trupper, vilka från sina ställningar söder och norr om landsvägen hindrade trafiken på denna. Samtliga anfall slog oss blodigt tillbaka. Fienden försöker bryta blockaden, 2,2. Den 2 februari var fienden såväl inom som utom blockadringen aktivare än förut. På natten gjorde den i Lulati inringade fienden en hård attack mot kapten Murleys ställningar. Anfallet slogs tillbaka. Men på eftermiddagen förnyades det åter. Talrika direkt skjutande kanoner och ilsket våra ställningar. Ännu efter mörkrets inbrott försökte fienden anfalla men också nu utan framgång. För att underlätta Sivonens och Merolets läge hade jag givit lätta kompaniet Volanen order att väster om Alasjärvi anfalla mot landsvägen. Kompaniet kom fram utan svårigheter, men fann att hela vägen var befäst. Efter att ha tillfogat fienden betydande skador, återvände kompaniet enligt order till sin utgångsplats, Lutja. Vid Löjtövara fortsattes de våldsamma striderna. Männen fingo så gott som oavbrutet ligga i ställningarna. Avlösning kunde endast sällan ordnas, ej heller funnos tillräckligt många korsur för att skänka vila åt de utmattade kararna. Fiendens hjälptrupper österifrån växte oavbrutet. De bredde ut sig på ömsesidor om landsvägen. I söder hade de besatt hela den östra stranden av Löjtöjärvi, medan de i norr åter på morgonen avskurade den till kärlkärnan ledande underhållsvägen. För att få denna ånyo öppnad sände kapten Mankonen en pluton från Löjtövara och överstelöjtnant Mäkiniemi kompani PIRRÖ ur infanteriregementet 65 från kärlkärnan. Dessutom hade löjtnant Mäkiniemi lösgjort gjort från kapten Sivonens bataljon och dirigerat det till tjälkärnan, dit kompaniet för ögonblicket befann sig på marsch. Så som det senare framgick begynte fienden nu koncentrera en ny division, 23 divisionen. Den skulle umsätta den inringade 54 divisionen och fullständigt förinta mina trupper. Ett av våra spaningsplan iakttog på morgonen uppskattningsvis sju fientliga kompanier i trakten av Rihivara. Trots upprepade försök lyckades man inte rensa underhållsvägen. Nya fiender strömmade till även västerifrån, sannolikt från stödjepunkten i Losso. Under dagens lopp kunde fienden till och med göra motanfall i flera riktningar emot Fänrik PYRRÖS kompani. Löjtnant Sutjeinen, åt vilken överste löjtnant Mäkiniemi anförtrott ledningen, beslöt därför att invänta kompani Kateinen som först den 3,2 på morgonen kom fram till platsen. Det var förärligt för löjtövaras för försvarare att underhållsvägen spärrats. Maten TRAT och på ammunition började det bli brist. De sårade måste vårdas i tält mellan linjerna. Först fem dagar senare kunde den egentliga förbandsplatsen upprättas. Ingen klagan hördes. Fronten måste hålla. Läkarnas och sanitetspersonalens verksamhet är förtjänt av största beröm. Detta gäller framför allt dem, som lugnt skötte sina åligganden under de svåra förhållandena i Löjtövara. Kapten Airimos läge var oförändrat. I säkringskedjan vid Luz luckor, vilka ryssarna tillgodogjorde sig för att härja i Löjtövaras rygg. Kompani Virima, som hade avbrutit sin marsch föregående dag, förflyttade sig nu lyckligt till Löjtövara. Kapten Sivonen rensade under dagens lopp landsvägen västerut på ungefär en kilometers avstånd. Framriktningen hejdades av en fientlig ställning som anlagts tvärs över sjöpasset mellan Alasjärvi och Sannajärvi. Erövringen av denna position krävde emellertid förberedelse och framför allt hjälp av artilleri. Jag hade också låtit transportera ett batteri, 3 snedsträck fältartilleriregementet 9, från Rasti avsnittet till kärlkärnan. På överstelöjtnant Rotsalos avsnitt anföll och ryssarna på morgonen med betydande trupper men slog oss tillbaka. Samtidigt angrep fienden från tre håll den avdelning som vi hade väster om Clemetti. Emedan Klemetti utgjorde en så viktig punkt hade kompani Jusila från Tjersilä flyttats dit, medan i Tjersilä kvarlämnades en Pluton för att säkra Sanna Järvi. Också från Sivacka flyttades två Plutoner ur sex. Kompani snedsträck Infanteriregementet 25 och en del av lätta kompaniet från Essen till Klemetti. Endast kompani Kyala stannade kvar i Sivakka. Under otroliga ansträngningar lyckades de våra män att hålla ställningarna i Klemetti. Fienden förlorade en stridsvagn samt talrika stupade. Från riktningen Kikinkoski, där det länge varit lugnt, kom budskap om att ett fientligt kompani visat sig öster om Hukajoki. Dessutom hade en cirka 60 man stark skidlöparavdelning observerats två kilometer öster om Kiking Jag gav överste löjtnant Mandelin order att slå detta kompani och ställde även en kanontropp till hans förfogande. Även norrifrån, från Lentiraposten, fingo vi rapport om en fientlig avdelning som visat sig i Lentira. Krigspolisavdelning Rotsaläinen gjorde där säkringstjänst. En ny rapport meddelade att den som bäst försvarade sin lägeplats och i händelse av fara ämnade draga sig till Sumsa, där en fältvakt omfattande några grupper redan befann sig. Fiendens verksamhet där uppe i norr, i markerna mellan Somsalmi och Kumo, kunde bli rätt förärlig. Jag sände därför kapten Custio ur min stab till Sumsa för att övertaga befälet över den norra flygen. Kumo SKIDDSKOR fick order att ställa minst 20 skyddskorister till kapten Kustios förfogande. Mycket besvärlig var även den starka stödjepunkten i Loso, som låg i ryggen på löjtövaras försvarare. Jag gav därför överstelöjtnant Mackinney order att följande dag taga Loso samt rensa området mellan Loso och löjtövara. För att underlätta situationen i Klemetti beordrade jag överste löjtnant Ilomäki att nästa morgon anfalla med ett kompani väster om Clemetti i fiendens flank och rygg. Vidare erhöll Letta kompaniet Volanen order att göra en ny rädd emot landsvägen mellan Kannas och Lulati. Den fientliga flygverksamheten hade varit livlig under hela anfallsperioden. Till en början bombarderades Kumo kbi och Kasenområde varvid särskilt KJR-KB igen erhöll skador. Sedan den fientliga divisionen blivit inringad och förbindelserna avbrutits började de ryska planen gå ner på Lulatningsstrand, på Rastinjärvi samt på en sjö nära Kikinkoski. Vi lyckades förstöra många plan. Den 2,2 observerades första gången, att bombplanen kastade ner olika slags förnödenheter, framför allt mat och ammunition, på det inringade området. Etapptrafiken genom luften utvecklades sedermera alldeles enormt. Ofta kretsade ända till 20-30 bombplan ovanför de instängda ryssarna. En stor del av försändelserna föll på vår sida, till exempel smördricklar och annat välkommet gods. En gång hittades en säck fylld med choklad, vilken jämte hade sänts av någon kommunistisk kvinnoförening i Petersburg. Också staberna och trupperna blev då föremål för bombardemang. Särskilt våldsamt ansatte fienden överste löjtnant Mäkinjemis kommandoplats i tjälkärnan samt kasernerna i Jämes, där min stab var inkvarterad och nu fick pröva på upprepade flyganfall. 50-60 plan kunde på en gång vara i luften. Våldsamma strider vid Löjtövara och Klemetti 3, 5,2. Den 3 februari förblev kapten Muroles' läge oförändrat. En stor stridsvagn och en direkt skjutande kanon förstördes. Svag granatkastareld kom hela dagen från ryska sidan. I Löjtövara fortsattes den hårda striden. På natten hade fienden försökt att krypande nå våra ställningar och bryta sönder hindren. Minimingen av landsvägen måste flerstädes förnyas. I medan de gamla minorna hade snappats bort. Också västerifrån ökades trycket och en stridsvagn uppenbarade sig. Ställningen påminde om Vilda Västerns vagnsläger, tydes smällde på alla sidor. Avståndet mellan den östra och den västra försvarslinjen var endast 300 400 meter. Då trycket i öster var hårdast kastades män från den västra linjen dit och tvärtom. Till all lycka anföll fienden inte samtidigt på båda hållen. Under denna och de närmast därpå följande dagarna utmärkte sig särskilt infanteriregementet 6-5, S granatkastarplutoner Chefer Salonen och Reserv Fenrik Eskorterad av stridsvagnar körde en fientlig kolonn fram till den östra förhuggningen och blev Vårt Byte. Nu hade vi nämligen bragt våra pansarvärnskanoner i ordentliga ställningar och de avvärjde alla försök att bryta igenom våra linjer. En stridsvagn förstördes. Så som jag redan nämnt hade fienden avskurit vår underhållsväg till kärnkärnan. Löjtnant Katrinens kompani, med vars hjälp man hoppades kunna öppna vägen, anlände klockan tre till Silmelampi. Efter fem dagars oupphörliga strider och långa marscher vore och männen dock fullständigt utmattade, vid framkomsten stupade de omkull av trötthet. Löjtnant Salonens granatkastar vilken var på väg till Löjtövara, hade redan under väntetiden gjort i ordning mål på det fientliga lägerområdet. Koncentrationen, 120 granater, började sedan Kateinens män vilat i tvenne timmar Därpå satte sig Kateynens erfarna kompani i rörelse. Motståndet var då endast svagt. Vid nio tiden fick man förbindelse till löjtnant Komuleinens Pluton, som från hållet försökte fördriva ryssen från underhållsvägen. I striden förlorade fienden omkring 80 stupade, bland dem 10 officerare. På vår sida utgjorde förlusterna i stupad och två sårade. På aftonen ställdes ytterligare kompani Junno ur infanteriregementet 65 till kapten mankonens disposition. Kapten Airemo drog under dagens lopp bevakningskedjan kring Losso allt stramare, dessutom erövrade han talrika Överste löjtnant Mäkiniemi hade flyttat största delen av kapten Lasilas bataljon till riktningen Losso och det lyckades också kapten Lasila att rensa vägkanten mellan de inringade områdena vid Loso och Löjtövara. Kapten Sivonens ställning var densamma som förut. Vårt artilleri mjukade upp fienden allt efter sina resurser. En säkringsavdelning sändes till Sanna Saari. Överstelöjtnant Rotsalo trängde med en del av sina trupper till landsvägens norra sida. Landsvägen väster om Lulati var nu helt och hållet avskuren och förbindelse hade upprättats till kapten Murulets bataljon. Sanajärvis västra strand ända upp till Lulati rensades och de sista fientliga nästerna förintades. Samtidigt lyckades man förstöra tvenne flygplan, vilka gått ned i Lulati. I Klemetti anföll fienden hela natten. En fullträff mötte vår pansarvärnskanon varefter de fientliga stridsvagnarna stannade på vägen alldeles framför våra ställningar. löjtnant Vucko lät därför avskära vägen på ett nytt ställe öster om Klemetti. Här invecklades kompani Tashila i en svår strid och tvingades att draga tillbaka den styrka som redan lyckats komma över till vägens norra sida. I riktningen Kikinkoshi såg läget ut att vara lugnare. Den 60 man starka skidlöparavdelning, som tidigare hade observerats, föreföll nu att ha dragit sig tillbaka. Den lämnade efter sig pulkor, skidor, gevär och andra förnödenheter. Vår egen partigängaravdelning upptog förföljelse och nedgjorde en del av denna avdelning. På grund av fiendens rörelser hade vårt försvar utsträckts till Hukajoki, där avdelning Valle, 6. kompani snedstreck infanteriregementet 25, höll fronten. Där hade vi endast cirka en fientlig pluton emot oss. I Lentira anföll en 16 manna patrull ett fientligt lägerområde, förintade omkring 60 man och fördrev återstoden i riktning mot gränsen. Ryssen var ungefär ett kompani stark. Också i denna riktning föreföll läget vara gynnsammare. En liten förstärkning var även i antågande, nämligen i bataljons nedsträck infanteriregementet 65 under Major Hakanan som tidigare kämpat i Somsalmi i riktningen Juntusranta. Bataljonen anlände i bilar den 4,2 på aftonen. Den 4 februari var jämförelsevis lugn. En bombplansformation på omkring 30 plan kom flera gånger med förnödenheter till det inringade området. Det formligen regnade ner lådor från himlen. Väster om löjtövare anföll och kompanierna Kateinen, Vuristo och berima Korsområden och erövrade flera nästen. Fienden försvarade sig med förtvivlad seghet. I denna strid, som inte ledde till slutgiltigt resultat, sårades pastorn, reservfenrik Vuristo, dödligt. Även brigad Vucko drabbades denna dag av en hård förlust. Medan reservfänrik Valamos Pluton, 3, kompani nedsträck infanteriregementet 25, rensade terrängen vid Sivacka överraskades den av fientlig eld, vilken kostade omkring 20 krigares död. Bland de stupade befann sig även den avhållne och tappre Plutonchefen. På aftonen den 5 februari ryckte kapten Muroles bataljon på högra flygeln ända fram till landsvägen och fick sålunda direkt förbindelse till överste löjtnant Rotsalos vänstra flygel. Telefonledning drogs till överste löjtnant Rotsalos kommandoplats. Såväl fångarnas uppgifter som våra egna iakttagelser utvisade att den ryska divisionens ledning och viktigaste depåer befann sig på området omkring Lulati och Niska. Ett förintande av dem skulle bryta ner hela divisionens motstånd. Jag hade därför givit major Hakanen order att med sin nyss anlända bataljon, förstärkt med lätta kompaniet Volanen, rycka fram söder om Alasjärvi till terrängen vid Kannas, och där slå fienden. Samtidigt skulle kapten Sivonen österifrån tränga emot Niska. Ett så effektivt artilleriunderstöd som möjligt hade ordnats. Bataljon Hakanen satte sig den 5,2 klockan 4.00 i rörelse från Polvela och passerade Lutjajärvi i griningen. Omedelbart efter dagens inbrott uppenbarade sig en stor svärm jaktplan, vilka strykande längs trädtopparna ansatte trupperna. Trängen måste lämnas i skogen emedan det var omöjligt att röra sig på vägen före mörkrets inbrott. När skymningen föll på, hade bataljonen kommit så nära Kannas att husen redan kunde skönjas. Vägens avskärande och anfallet mot Kannas uppsköts till följande dag. Vid Löjtövara fortsatte fienden sina anfall. Trycket var särskilt hårt söder om landsvägen. Anfallen avvärjdes och två tanks förstördes framför våra ställningar. På löjtnant Mäkinimis övriga frontavsnitt inträffade intet av vikt. Kapten Lasila deltog söderifrån i försöken att erövra Loso. Kullen var dock starkt befäst i alla riktningar. Många direktskjutande kanoner hälsade angriparna. Överste löjtnant Vukos läge var oförändrat. Mellan Clemetti och Lulati hade observerats en stark förskansning av stock, vilken isolerades på åtgärd av två. Kompani snedsträck Infanteriregementet 25. Från tidigt på morgonen försökte fienden bryta sig ut från Clemetti i riktning österut. Våra truppers läge var svårt. En del måste dragas från landsvägen till mera skyddade ställningar. Fienden led svåra förluster. Men dagen var tung även för våra egna, trötta gossar. I riktningen Kikinkoshi uppstod då under dessa dagar skärmytslingar med fiendens skidlöparavdelningar vid Hukajoki. Vid denna cirka två kilometer långa ållinje låg sammanlagt endast ett hundratal man i förpostställningar. Om enhetliga försvarslinjer kunde det icke vara tal, endast om säkring patruller. Sålunda kom det sig att fientliga avdelningar opererade i vår rygg. Också denna dag förintades över hundra skidlöpare alldeles invid avdelning Valles lägerområde. Detta goda resultat berodde till en del på att ryssarnas automatgevär, vilka voro av modell 1940 och hade utdelats åt trupperna omedelbart före patrullfärden, inte fungerade i kölden på grund av det myckna gevärsfettet. Spillrorna av de fientliga avdelningarna försvunno i gränsens riktning. På flyglarna var det lugnt. Dock observerades att en fientlig styrka fortfarande fanns i närheten av Lentira. Trots det ogynnsamma vädret släppte de fientliga bombplanen dagarna i ända ned för nödenheter åt de inringade trupperna. Blockaden blev på denna grund ineffektiv, varför jag beslöt att få till stånd ett avgörande i Lulati. Överstelöjtnant Mäkiniemi erhöll, för den skull, order att lösgöra en bataljon och nöja sig med att endast bevaka de av fienden besatta områdena i Reuka och Losso. Ett stabilt läge vid Löjtövara utgjorde dock förutsättningen för all annan verksamhet. Därför måste vi slå fienden, som låg vid Löjtövara. Uppgiften föreföll inte omöjlig i dåvarande förhållanden är hur nya ryska styrkor säkert voro i antågande. Jag använde mitt enda reservkompani för uppgiften och gav order åt överste löjtnant Mäkiniemi att följande dag anfalla mot den vid löjtövara stående fiendens högra flank. Samtidigt skulle överste löjtnant Mandelin med ett kompani anfalla norrifrån mot Rihivara. Anfall skulle jämväl sättas igång på alla andra fronter, Ställningarna i kannas anfallas. Motattack vid Löjtövara 6,2. Efter en halvtimmes artillerikoncentration gick major Hakanen nästa morgon till anfall. Så som kommendör ute i första linjen fungerade den erfarna och lugna jägarkapten T. Canisto. Reservlöjtnant Volanens lätta kompani gick främst, bakom det följde kompani Saiku. Kompanis nedsträck infanteriregementet 65. Vid tio tiden nådde Volanen landsvägen väster om Kannas och spärrade därefter vägen västerut med minor och förhuggningar. Kompani Saiku vände österut mot Kannas och kom framåt cirka 300 meter till randen av ett kärr. Fienden satte in ett motanfall, som slogs tillbaka. Kompaniet kunde dock icke komma fram över den öppna Kärgläntan utan grävde ned sig i snön. Inom kort närmade sig en stridsvagn från Luhalahihållet och körde fram till löjtnant Volanens förhuggning, häftigt beskjutande våra trupper. Först sedan man med stor möda fått en pansarvärnskanon i ställning, blev den besvärliga situationen lättare. Stridsvagnen förpassades till de nedskrotade skylikarnas redan väldiga hop. På kapten Muroles avsnitt rådde lugn. Möjligheterna att göra ett frontalt anfall vore emellertid små. Jag gav därför kapten Murol order att avstå sitt reservkompani åt major Hakanen. Kompaniet, som stod under reservlöjtnant Ipatis kommando, marscherade sent på aftonen till major Hakanens kommandoplats och fortsatte på natten till eldlinjen. För att bringa klarhet i läget vid Löjtövara anföll en bataljon omfattande två förstärkta kompanier under major K, hyvernens ledning, tidigt på morgonen via Kylmejärvi i fiendens flank. Motståndet var nu svagare än väntat, så major Hyverinen var i tillfälle att rensa terrängen framför våra ställningar ända fram till Löjtöjärvi. Österut avancerade kompanierna Honborg och P.I.R.R.Ö. med Kusiuki som anfallsmål. Avdelning Leginen, vilken norrifrån på åtgärd av infanteriregementet 65 cents i riktningen Rihivara, nådde Lammasenvarara och förintade bland annat en personbil i vilken sju officerare sutto. Eftersom Kusiusilinjen under rådande förhållanden låg alltför nära, i ordning ställdes förpostställningar en kilometer öster om Löjtövara vid Ålinjen. Löjtövaras hårt ansatta försvarare fingo Solunda en välkommen andhämtningspaus. Två bataljons nedsträck infanteriregementet 65, Hyverinen, koncentrerades på aftonen väster om Löjtövara såsom divisionens reserv. Avdelning Mankonen, som omfattade tre gevärskompanier och två maskingevärsplutoner, fick övertaga frontlinjen. Det förstärkta kompaniet PYRRÖ avdelades till i linjen. Kapten Sivonen inledde sitt anfall tidigt i gryningen. Han erövrade näste efter näste och hade före kvällens inbrott kommit omkring 400 meter framåt. Överste löjtnant Vukos trupper voro hela dagen i livlig verksamhet. I väster, i Latvajärvi avsnittet ryckte major Vejolas fåtaliga avdelning under medverkan av artilleriet fram ända till höjden av Kustila. I enlighet med mottagen order återvände den dock på aftonen till sina utgångsställningar. Vid vägskälet i Sivacka hade löjtnant Kujalas kompani nappatag vid de framförvarande fientliga nästerna. Överste löjtnant Rotsalos trupper förde eldstrid och förbättrade sina positioner. Ett fyrmotorigt plan, som gick ner utanför Lulati, oskadliggjordes med granatkastareld. På flyglarna observerades livligare fientlig verksamhet. En med träng utrustad avdelning rörde sig i trakten kring Lentira och ansattes av De båda. I riktningen Kikinkoshi hade vår spaning konstaterat en ny fientlig avdelning, som ryckte fram från gränsen. Lulati pressas hårt, Anfallet vid Kannas fortsättes. Försvaret i öster flyttas till Kuziuki 7,2. Den 6 februari lösgjorde överstelöjtnant Mäkiniemi Bataljon Lasila, som koncentrerades vid Niskavara. I bataljonen saknades ett. Kompaniet, som var bundet vid Löjtövara, varför kapten Airimo istället avstod ett kompani under reserfen rik Hohan Antning ledning. På natten till den 7 februari förflyttades bataljonen till Alasjärvi, vid en vägsträcka väster om, Kannas, som behärskades av major Hakanen. Dess uppgift var att anfalla i vägens riktning mot Lulati. Kompani Volanen, som redan tidigare var verksamt i denna riktning, underställdes bataljonen. Anfallet började klockan 14.00. Motståndet var synnerligen hårt. Då skymningen föll på hade bataljonen avancerat omkring 700 meter. Samtidigt strävade bataljonerna Murol och Rotsalo mot Lullati och lyckades komma något framåt. Fienden bjöd på segt motstånd. Bataljon Hakanen var i verksamhet ända från gryningen. En 40 man stark fientlig avdelning hade blivit kvar i dess flank ute på en udde i Alasjärvi. På natten nedgjordes den. Endast fem ryssar gav sig till fånga. Efter artilleriförberedelse inleddes klockan 14 och 45 bataljonens egentliga anfall mot Niska. Angreppet utföll till en början väl, ända tills man nådde en kärglänta, bakom vilken fienden fanns i starka korsur. På löjtnant Vukås front inträffade inga särskilda förändringar. Avdelta bataljon 12 erövrade Norra Nästen. I Klemetti nedsköt infanteriet ett flygplan, vars besättning togs till fånga. Framför Murol var allting lugnt. Kapten Sivonen fortsatte redan på morgonen sitt anfall och nådde klockan 10.30 den ström som rinner från Sannajärvi till Alasjärvi. Spillrorna av fiendens avdelningar drog och sig över strömmen. Landsvägen hade sålunda rensats på en sträcka av fyra kilometer. En betydande fientlig styrka hade pressats ihop på ett smalt område mellan major Hakanens och kapten Sivonens bataljoner. I riktningen Löjtövara pågick striden ännu terrängen omkring Kusioki. På ONS västra strand funnos ännu fiendeavdelningar. Kompani PIRRÖ kunde dock i ensam bemästra situationen. Detta uppdrag gavs åt Infanteriregementet 6-5, S-generalstabsofficer, kapten Arponen, under vars kommando kompanierna PIRRÖ och Nurminen ställdes. Emellertid var det att vänta att fienden skulle försöka kringgå löjtövare söderifrån. Forcerad spaning verkställdes därför i riktningen Kusijärvi. Tills vidare observerades dock ingenting särskilt. På dagen drabbades mina trupper och särskilt försvararna av löjtövare av ett hårt slag. Genom en olyckshändelse avled kapten Mankonen i sitt kommandotält. Med tapperhet hade han kämpat vid Somsalmi och nu vid löjtövare hade han framgångsrikt avvärjt fiendens anfallsförsök. Kapten Arponen efterträdde honom till en början. Den 10,2 efterföljdes han av major K, Hyverinen. På andra frontavsnitt inträffade ingenting anmärkningsvärt under dagens lopp. När fienden FÖRHLL LLC passiv i rast i avsnittet, beslöt jag därifrån lösgöra Bataljon Salonis i Bataljon infanteriregementet 25, såsom min reserv. Redan tidigare hade Bataljon Flink, tre Bataljon infanteriregementet 65, lösgjorts. I ställningarna stannade nu endast en tunn bevakningskedja, huvudsakligen bestående av män från artilleriet och trängen samt ett par maskingevär. Flygspaningen hade ådagalagt att en ny rysk avdelning kommit till Rihivara. Innan fienden skulle hinna befästa sig gav jag därför order åt överste löjtnant Mäkiniemi att anfalla Rihivara med en bataljon. Bataljon Heverinen ställdes med tanke på denna uppgift åter till hans disposition. Samtidigt hade kapten Arponen att med sin avdelning göra ett anfall i flanken på den fiende som befann sig utanför förpostställningen. Operationerna vid Cannas och Lulati fortsätta 8.10.2. Den 8 februari utfördes i riktningen Lulati förberedelser för ett allmänt anfall. Sektion Leve, som omfattade ett kanon och ett habitsbatteri, förflyttades från Jyusjtjenkoshi till Lutja för att kunna beskjuta Lulati. Samtliga trupper, vilka befann sig i Lulati, avdelta bataljon 12, avdelta bataljon 14, i bataljon nedsträck infanteriregementet 27 med flera, underställdes överstelöjtnant Trotsalo, som själv flyttade till landsvägens norra sida. Major en anföll på morgonen och kom med sin vänstra flygel fram till strömmen. Anorstades var motståndet hårt. Fientliga jaktplan ansatte våra trupper på dagen. I skymningen försökte kapten Sivonen att med ett kompani, löjtnant Karasma, taga sig över sjön från Söna Saari till Kannas. Utan att bli observerat kom kompaniet omkring 150 meter från stranden men möttes här av eld från flera maskingevär, vilka tvingade det att draga sig tillbaka. Eftersom framryckningen på Kapten Sivonens avsnitt gick synnerligen trögt strömmen, hade inte frusit till gav jag order om förflyttning av ett kompani till major Hakanen på Strömmens västra strand. Följande natt förflyttades också fem. Kompanis nedsträck infanteriregementet 27 under reservlöjtnant Knuti, och ställdes till major Hakanens förfogande. Major Hyverinen kom i sin framryckning mot Rihivara ända till åsen. Själva byn var dock så starkt befäst och bemannad att det inte kunde bli fråga om att erövra den. Löjtnant Tsutjinen, som föregående dag med omkring ett kompani hade försökt taga Rihivara söderifrån, hade kommit till samma resultat. Rapport kom från Fänrik Leginen, som befann sig vid vägen mellan Rihivara och Lammasenvarara att åtminstone två bataljoner hade retirerat mot gränsen. Det såg därför ut som om fienden hade för avsikt att utrymma Rihivara. Sannolikt var det här endast fråga om förflyttning av trupper i riktningen Kikinkoshi vilket antagande även besannades under de närmaste dagarna. Kapten Arponens avdelning som bestod av kompanierna P.I.R.R.Ö. och Numinen, nådde Kusuyuki efter en tung marsch i terrängen. På vägen utkämpades flera duster med fienden. Jaktplanen ansatte trupperna flitigt. Från vänstra flygen kom oroväckande rapporter. I terrängen öster om Kikinkoshi hade observerats starka fientliga patruller. I norr, i markerna mellan Lentira och Sumsa, rörde sig i en rysk skidlöparavdelning och på aftonen gjorde fienden ett anfall mot vår underhållsväg norr om Lammasjärvi. Denna partisamverksamhet kom att förorsaka mina trupper såväl förargelse som bekymmer. Utan deras ÖJSMOL vitogos motåtgärder. I de hårda skärmytslingar och i den förföljelse som härefter upptogs lyckades mina trupper så gott som alltid hemföra segen. Så som ovan nämnts hade fienden mellan Lulati och Clemetti en stark stödjepunkt, som bar numret 101. Den bevakades av en avdelning under befäl av löjtnant Tuovinen. En erövring av stödjepunkten skulle ha gjort fiendens alla försök att bana sig väg från Clemetti österut. I sig själv utgjorde denna stödjepunkt dessutom en fara i ryggen på inringarna av Lulati. Därför hade jag givit order om ett anfall mot stödjepunkten den 9,2 på morgonen. Norrifrån skulle ett av kapten Salonis kompanier rycka fram och söderifrån skulle kapten Halonens trupper anfalla. På norra sidan anföll kompani Tamivori på den södra fem och delvis sex, kompani snedsträck infanteriregementet 25. Stödjepunkten var särskilt starkt befäst. Där funnos talrika maskingevär, även gevärsskyttarna sköto från skyttegluggar. Anfallet ledde under dessa förhållanden inte till resultat. Utan artilleri var det omöjligt att anfalla. Därför släpades med handkraft ett kanonbatteri från Jyrtjenkoshi till Petejelampi. Från dessa ställningar kunde batteriet beskjuta även Lulati, varför man härefter kunde koncentrera hela elden på denna ort. Omkring Lulati hårdnade belägrarnas grepp. Under häftig strid ryckte bataljon Lasila fram 400 meter. Bataljonen hade förstärkts med kapten Sivonens granatkastare. Löjtnant Katinens kompani visade nu åter sin förmåga, men i stridens avgörande ögonblick sårades den tappre kompanichefen dödligt. Trots detta fortsatte pojkarna under Reserv Rik Vakalas ledning den förtvivlade kampen. Men också denne kallblodige kämpe gav sitt liv, medan han under framryckningen rörde sig i kompaniets spets. Dagen var tung. Anfallet stannades småningom av. Kompanierna grävde ner sig omedelbart framför fiendens hinder. Major Hakanen pressade sig under dagens lopp framåt och vann ett område på omkring 200 meter. Motståndet var särdeles segt och vårt eget artilleri kunde inte i någon anmärkningsvärd grad hjälpa till på grund av den otillförlitliga ammunitionen. Fientliga jaktplan besköt då trupperna. På östra sidan om strömmen stödde kapten Sivonen anfallet genom att belägga fiendens nästen med eld ur maskingevär och pansarvärnskanoner. I riktningen Löjtövara gick bataljon Hyverinen, två bataljons nedsträck infanteriregementet 65, i ställning vid Kusijur-linjen. Vänstra flygen skyddades av kapten Schönbergs kompani, som låg i fältvakt 1,5 km från Rihihara norrut. Kompanierna U3 bataljons snedsträck infanteriregementet 65, vilka var för sig avdelats från Rasti till Löjtövara förenades under ledning av sin bataljonskommendör kapten Flink. Bataljonen fick i uppdrag att slutligt rensa terrängen mellan Kusuyuki och Löjtövara. I själva ställningarna vid Löjtövara fanns endast en svag besättning under kapten Arponens befäl. Vid Hukayuki rörde sig fienden på morgonen, men avlägsnade sig österut. På flyglarna tilldrog sig ingenting särskilt. Löjtnant Walles patruller förföljde motståndaren, det lyckades de också att förinta talrika fiender. Förföljelse upptogs även mot en fiende, som visat sig vid underhållsvägen. Ryssarna lyckades dock dra sig tillbaka längs samma spår, som de hade kommit utan att man hann upp dem. Den 10 februari utfördes förberedelserna för det allmänna anfall, som skulle rikta sig mot Lulati, Kannas och Korsområdet väster om Löjtövara. Artilleriet fixerade sina mål. Bataljon Salomis flyttade till närheten av Nivala, färdig att ingripa i riktningarna Lulati, Kannas eller Löjtövara. Till i linjen flyttades bataljon Flink. Väster om ställningarna funnos fortfarande fientliga nästen, deras förintande fortgick. Befälet över hela avsnittet gavs åt major Hyverinen, vars egen bataljon, två bataljons nedsträck infanteriregementet 65, besatte Lötavaraställningen, vilken ytterligare befästes. På flyglarna blev verksamheten livligare. En 40 man stark fientlig avdelning visade sig framför säkringslinjen i Sumsa. Också i Hukajärvi avsnittet rörde sig fienden Ånyo. På eftermiddagen iakttog söder om sjön ungefär 200 man på skidor, medan en annan fientlig avdelning rörde sig på sjöns norra sida. Koncentrerade anfall mot Kannas och Lulati. Korsbyn förstördes 8, 12,2. Anfallet mot Lulati började den 11,2 klockan 6.00 efter en två timmars eldförberedelse. Sammanlagt tre batterier besköt fienden med 1050 granater. Denna eldkoncentration var den hittills våldsammaste på Kumofronten. För ändamålet hade ammunition länge sparats. På kapten Muroles avsnitt hade vår artillerield delvis förstört hindren framför fiendens nästen. Den första linjen kröp fram till Korsuna. Två järva underofficerare, Sergej Merent och Turenen, släpade ett maskingevär på omkring 30 meters avstånd från närmaste Korsu, öppnade eld och tvingade för en stund de innevarande att huka sig ned. Den lilla paus var tillfyllest. Gevärsskyttarna kunde komma så nära att de slängde en buntladdning in i korsen. Maskinpistolskyttarna fullbordade verket och så hade det första nästet tagits. Följande Korsu attackerades. Maskingevärsunderofficerarna förnyade sin beskjutning av skottgluggarna. Också den andra korsen kämpades ned. För varje korse blev motståndet allt segare. Löjtnant V. Halonen, som ledde första linjen, satte nu in sin reserv i den öppning som uppstått, på anfallet åter fick ny kraft. Men en stredo som i ett rus, också de ömtåligaste glömde sin rädsla. Patronbärarna hade sin brådaste tid. Sanitärerna hade ett tungt arbete, ty många tapper man sårades eller stupade i denna svåra strid. Inom kort började även fångar strömma bakåt. En del kom och ödmjukt och försökte omfamna sin motståndare. Andra stirrade störst eller brusto i gråt. Alla vore oskyldiga, hade tvingats med i kriget. Ingen hade avlossat ett enda skott. Allt flera korsor erövrades tills anfallet på aftonen hejdades framför en ny rad av korsor. Krigsbytet var rätt stort. Hundratals ryssar hade stupat och några tiotal fångar hade tagits. Kapten Salomis bataljon, tre bataljons nedsträck infanterregementet 25, deltog med tvenne kompanier, sju och åtta kompani snedsträck infanteriregementet 25 i kapten Muroles anfall. Sedan överstelöjtnant och tagit alla i avsnittet opererande trupper under sitt kommando efterträddes han som kommendör för avdelta bataljon 12 av kapten K. Kahila. Denne träffades dock några dagar senare av en fientlig prickskytts kula och LJÖT hjältedöden. Reservleutnant Karinimi kommenderade sedan bataljonen under denna anfallsdag. I enlighet med sina order försökte han avancera längs Sanajärvis strand. Anfallet ville dock inte riktigt taga fart i den öppna terrängen. En ovanligt hård maskin. Gevärs och artillerield bromsade upp det. Hela dagen utkämpade trupperna eldstrider framför fiendens ställningar. De fientliga korsurna låg på endast några meters avstånd från varandra och terrängen framför dem hade banats fri. Ännu på aftonen försökte han i skydd av mörkret gå till storms, men förgäves. Dagen krävde svåra förluster av bataljonen. Också kapten Lasila försökte pressa sig framåt. 3 kompani snedstreck infanteriregementet 27 och lätta kompaniet Volanen anföll och norrifrån invid vägen i Korsunas flank samt lyckades komma cirka 400 meter framåt. I landsvägens riktning ansattes fienden av två. Kompani snedsträck infanteriregementet 27 och Kompani Huhananti. Motståndet var otroligt sekt och fiendens eldsäker. Terrängen, som var bevuxen med låg ungskog, gav ringa skydd åt angriparen. I skymningen upphörde anfallet. Emedan major Hakanens och kapten Sivonens verksamhet nu riktade sig mot samma mål, Kannas, underställdes major Hakanen den 10,2 på aftonen gruppen Mäkineni. På grund av olika svårigheter i samband med artilleriets verksamhet anföll major Hakanen i den 11 februari. I skydd av mörkret försökte kapten Sivonen komma över isen från Sannajärvisidan men en mördande eld tvingade honom att draga tillbaka trupperna, vilka redan hunnit ut på isen. På Alasjärvisidan gjordes ett annat försök. Sergeant Cusisto lyckades med sin grupp nå andra sidan, besteg stranden och tog en öppen kulle i sin värjo. Då återstoden av kompaniet började rycka fram, riktades mot en kraftig eld från talrika korsur varför återstoden av kompaniet inte kunde komma över isen. Sergeant Cusisto blev sålunda ensam och ansattes hårt av fienden. På aftonen drog han sig tillbaka. Så som tidigare nämnts befann sig korsområdet väster om Löjtövara i fiendens händer. Det utgjorde en särskilt besvärlig omständighet för åsens försvarare. Det var beläget på en dominerande backe på ömsesidor om landsvägen med södra sluttningen mot Löjtöjärvi. I de andra riktningarna hade RÖJTS ett cirka 200 meter brett skjutfält. Där låg och sammanlagt sex avstå uppförde korsur, vilka till hälften hade grävts ned i marken. Väggarna vore dubbla, med en fyllning av jord och grus mellan stockarna. Skottgluggar funnos åt alla håll. Beväpningen var riklig. En stridsvagn och talrika granatkastare kompletterade fiendens eldkraft. Redan den 4 och 5 februari hade man försökt erövra korsuna, men förgäves. Efter noggranna förberedelser attackerades nu Korsområdet Åmyo under kapten Arponens ledning. Kapten Schönbergs kompani deltog i anfallet och området blockerades av fänrikarna Virimas och Alapiesas små avdelningar, två pionjärgrupper, en pansarvärnskanon och fänrik Loppis granatkastarpluton. Pluton. Anfallet sattes in vid sjutiden med en häftig eldkoncentration från alla håll. Därefter riktades fiendens uppmärksamhet huvudsakligen österut. Samtidigt kröp en stötgrupp bestående av två pionjär och två gevärsgrupper, norrifrån in över det nedhuggna området. Framryckningen gick långsamt. Man fick lov att krypa i den djupa snön mellan stubbar och under fällda trän, men slutligen nådde avdelningen dock den närmaste korsen. Handgranater och buntladdningar medfördes i ränslarna. Inom kort slungades de första buntladdningarna in i korsen och följdes av flera andra. Korsen var i våra händer. De två följande korsurna tystades ner på samma sätt. Maskinpistolerna utgjorde förträffliga vapen, ty fienden försökte tränga sig ut. En maskinpistolskytt på korsens tak hindrade all rörelse i skytteravarna, vilka fienden i sin nöd försökte bemanna. Också här var korsefienden seg. Först med hjälp av rökburkar förmåddes de sista att lämna sitt ide. När aftonen kom var hela området i våra händer. Trupperna behövdes emellertid nödvändigt på annat håll. Därför kvarlämnades till natten endast en svag bevakningsavdelning. Fienden använde sig av situationen. Det lyckades honom att under natten pressa fram nya trupper till området, vilka kommer dit genom att kringgå löjtövare. Området måste än en gång rensas. Detta värv utfördes. Nästa dag av löjtnant Trivioia, denna gång definitivt. Vid Kusuki pressade fienden hårt på hela dagen. Enligt fångarnas uppgifter var ett helt regemente understött av artilleri i elden. Också i riktningen Kikinkoshi hade fienden påtagligt förstärkts. Tidigt på morgonen tvingades reservlöjtnant Walles avdelning att retirera från Hukayuki till Kikinkoshi. Dessa händelser skildras närmare på de följande sidorna. På grund av det hotfulla läget flyttades från löjtövare ett kompani, Honborg, till Kikinkoshi. Fiendens partisanavdelningar rörde sig till och med i trakten av Kumo kbi En avdelning anföll pionjärbataljonens stab. Sedan vi fått kännedom om fiendens planer på att anfalla vårt batteri vid Peteya Lampi flyttades den disponibla delen av bataljon Salomis på aftonen till batteriets skydd. På grund av det allvarsamma läget vid Kusiyuki avdelades dit en gevärspluton från denna bataljon under reservlöjtnant Liljas ledning. Följande dag, den 12 februari, fortsattes från alla håll uppmjukningen av Stormottin vid Lulati i snedsträck fältartilleriregementet 9 stödde anfallet med eldförberedelse och beled sagande eld. Eldledarna rörde sig oförskräckt i första linjen utan att bry sig om det täta kulregnet. Framför kapten Lasila fanns ett mindre korsområde som kallades Lulati östra. Väster om detta, på en liten kulle Stabskullen, befann sig ett starkt befäst korsområde varest man antog att den fientliga divisionens stab logerade. löjtnant Rotsalo beslöt att rikta huvudanfallet mot denna punkt. Också terrängens beskaffenhet talade för ett sådant anfall. I detta deltog bataljonerna Lasila och Murol, den sistnämnda huvudsakligen med koncentrerad eld från sina ställningar. I riktningen för kapten Lasilas tyngdpunkt anföllo i första linjen lätta kompaniet Volanen och 3, Kompanis nedsträck infanteriregementet 27. I andra linjen följde 7 och 8, Kompanis nedsträck infanteriregementet 25, vilkas förenade stridsstyrka utgjorde endast omkring 100 man. Den östra motin bevakades av två. Kompani nedsträck infanteriregementet 27 och Kompani Huhananti. Stöd av artilleri och granatkastare hade ordnats. Anfallet utvecklade sig bra ända fram till kullen, där terrängen var fri. En häftig eld hejdade den frontala framryckningen. Efter energiska försök lyckades lätta kompaniet Volanen på vänstra flygeln ta sig fram till landsvägen. Kapten Lasila kastade in sin reserv i den uppkomna öppningen med uppgift att anfalla kullen i vägens riktning. Anfallet ledde inte till något resultat, men landsvägen spärrades dock med minor och förhuggningar. Den östra motin hade nu avskilts från Stormottin i Lulati. Trupperna drog och sig på aftonen till norra sidan av vägen, där åbädden gav skydd. Följande dag skulle anfallet förnyas. Också erövringen av Kannas fortsattes genast på morgonen. Två av kapten Sivonens plutoner gick brinningen över strömmen och avancerade längs järvis strand åt nordväst, tills de fick känning med major Hakanens trupper. Anfallet fortsattes nu med gemensamma krafter under kapten Canistos ledning. Några kullar erövrades och ett skogsområde rensades, men de viktigaste terrängpunkterna Kanas förblev och dock i fiendens hand. Händelserna på övriga frontavsnitt tvingade oss nu att avbryta försöken att taga Kannas. Det område som hölls av fienden var omkring 1400 meter långt i riktning västeröster samt cirka 800 meter brett. Det utgjorde en fast, synnerligen välplanerad och utrustad stödjepunkt vars besättning bestod av åtminstone en tusen man jämte artilleri. Ända till krigets slut bevakades den endast av en svag säkringsavdelning. Ryssarna försökte dock inte en enda gång bryta sig igenom blockadringen. Vid Kuziuki fortsatte det hårda trycket. En bataljon, tre bataljons nedsträck infanteriregementet 65, låg där i ställning mellan Kuzijärvi och Kylmejärvi. Fienden får undsättning. Dolins skidlöparbrigad går till anfall. Kartbild 5. Läget i riktningen Kikinkoshi hade redan i en veckas tid varit osäkert. Så som nämnts befann sig våra förposter cirka 6 kilometer öster om Kikinkoshi vid Hukajuki. En liten avdelning säkrade härifrån i vägens riktning omkring 2 kilometer österut. Patrullverksamheten sträckte sig ända fram till gränsen. Befälhavare i förpostställningen var reservleutnant Otto Walle, som till sin disposition hade ungefär fyra decimerade Plutoner U6 och åtta. Kompanis nedsträck infanteriregementet 65. Terrängen var ofördelaktig, endast på högra flygeln hade förposten naturligt skydd i form av sjön, vid vars strand linjerna slutade. Ställningarna gingo över ett kärr, som var bevuxet med låg ungskog. Inte ett enda maskingevär fanns till skydd för Ålinjens försvarare. Redan i månadens början hade en rätt stor skidlöparavdelning i spaningssyfte kringgått Valles ställningar, men sedan den förlorat 110 man i stupade hade avdelningen åter försvunnit österut. Mindre avdelningar hade senare konstaterats såväl på vägens norra som södra sida. Den 10 februari fick avdelning Valle i uppdrag att vid skymningens inbrott tända lägereldar i terrängen öster om Hukajärvi, närmare gränsen, så att fiendens uppmärksamhet skulle riktas från Löjtövara längre norrut. Det blev emellertid omöjligt att fullgöra uppgiften. I medan de patruller som sänds ut i detta syfte finge stridskänning med fienden i rängen omkring två kilometer öster om Hukajärvi. Hjälp sändes från säkringsavdelningen. Inom kort fann man att man hade att göra med en välbeväpnad och uthållig fiende. Då vår avdelning öppnade eld gick fienden omedelbart till storms. Delar av den ryckte samtidigt fram mot vår flank. En snabbelsevergrupp, som nats längre bakåt för att säkra flanken, fick ensam lov att taga upp striden mot ett fientligt kompani samt tvingades slutligen att traga sig tillbaka. Då mörkret föll på hade vår lilla trupp ingen annan möjlighet än att försöka taga sig tillbaka till Hukajuki, vilket även lyckades i skydd av nattens mörker. I skogen var det svårt att exakt uppskatta fiendens styrka, vilken föreföll att uppgå till 200 300 man. Reservlejtnant Valle hade knappt 20 man vid Hukajusjelinjen. Återstoden befann sig i spanings och säkringsuppdrag. Då ryssarna nådde Ålinjen ringde de omedelbart till anfall samtidigt som en del gjorde en kringgående rörelse på den norra sidan. Största delen av denna styrka nedgjordes. Under den häftiga eldstriden höllo patronerna nära på att taga slut, varför löjtnant Valle beslöt att retirera till Kikiniemi. Ännu vid Hammarvara gjordes motstånd. Reträtten verkställdes den 11,2 på morgonen. Fienden följde långsamt efter, till en del i riktning. Mot Kikingkoshi där de första fienderna klockan 8.00 trängde in över näset mellan Pyttijärvi och Tjetjinjärvi. En annan del ryckte rakt fram genom terrängen åt sydväst till en skogshydda. Där anföll gränsunderseganten Timonen med sin spaningsgrupp nästa dag på kvällen den ett par hundra man starka fientliga avdelningen, åsamkade den stora förluster och tog inemot 50 fångar. Då de stupade granskades fann man att undersergentens järva kupp hade drabbat staben för en skidlöparbrigad, vilken nyligen satts in i fronten. Kommandören överste Dolin samt ett flertal av hans officerare befann sig bland de stupade. Framför ställningarna i Kikinkoshi uppenbarade sig fienden först den 12,2 vid 11-tiden. Därifrån fortsatte omkring 300 man västerut längs Pyttijärvi i riktning mot sjöns nordvästra strand. Här hade föregående afton avdelning Valle koncentrerats för ett motanfall. I försvar låg på södra flygeln, öster om Kikinkoski, avdelning Kempeinen, som bildade en brohuvudställning, medan avdelning Hornborg låg längre norrut, väster om Pyttijärvi. Bakom vardera flygeln låg en liten reserv. Flera fältvakter höllo redan tidigare, i mån av sina resurser, ett öga på ödemarkerna mellan löytövara och Tjikinkoji. Fienden hade nu ändrat sin taktik. Han undvek att engagera sig i strid och försökte hellre, genom kringgående rörelser, snabbt komma framåt. Ryssarnas lokalkännedom var utomordentlig. En del av trakten hade ju i december varit i deras händer. Då fienden nått fram till Kikingkoskyilinjen begav sig huvudstyrkan nu redan tre bataljoner med över Pytiervi. På norra stranden kvarlämnades en liten avdelning som grävde ned sig. Återstoden försvann in i skogen. Först nästa dag fick vi veta vart den hade tagit vägen. Då jag den 12.2 klockan 11 emotåg de första rapporterna om att en cirka 300 man stark fiende visat sig framför ställningarna i Shikin Koshi, lät jag samla ihop alla de män, vilka kunde lösgöras i närheten av min stab. Sålunda finno vi ihop två plutoner, över vilka adjutanten, löjtnant Temmes, tog befälet. Följande rapport från infanteriregementet 65 s stab kom 20 minuter senare. Enligt den skulle i andra staffeln komma ytterligare tvenne skidlöparbataljoner. Jag gav klockan 11.50 order åt överste löjtnant McInniemie att utan demer ÖISMHL lösgöra en fulltalig bataljon, vilken lämpligast kunde bildas av bataljonerna Airimo och Sivonen. Bataljonen skulle detacheras till kärlkärnan i vilken riktning fienden rörde sig. Därtill gav jag följande dag order om att förflytta det sista i Rasti-Verksamma batteriet, ett snedstreck Fältartilleriregementet 9, till Lutja. Till all lycka väntade jag som förstärkning partigängarbataljonen 5, sissi bataljon 5, vilken huvudsakligen var sammansatt av flyktingar från Vienna och Anus. Dess kommendör var jägarmajor V, Hemmerlinen. De första biltransporterna väntades redan till Kumo. Bataljonen erhöll order att med bilarna fortsätta till Rajavara. Under hela den följande natten är inga uppgifter om fiendens uppehållsort. Man visste endast att han vid 20-tiden hade satt sig i rörelse från de första lägereldarna. Läget var obehagligt. Mina huvudstyrkors tillförsel var helt beroende av vägen Rajavara-kärlkärnan. Den kunde när som helst skäras av. Vid Kusiyuchi-linjen försökte fienden, med understöd av kraftigt artilleri, få till stånd ETC-genombrott. Våra gossar vore fullständigt utmattade i sina så gott som obefintliga ställningar. Annu motstod de dessa stormanlopp. Först klockan 7:30 erhöll min stab kännedom om att två stora skidspår upptäckts i riktningen Kushonvaara. Fältvakten i Kusionvara hade dock icke observerat fienden. För säkerhets skull beslöt jag att lösgöra även Bataljon Hakanen och detachera den såsom min reserv till terrängen vid Lammi. Samtidigt underställde jag partigängar Bataljon 5 infanteriregementet 65. S-kommendör med order att slå fienden tillbaka. Bataljonen var dock ännu inte på morgonen i sin helhet framme. De sista transporterna anlände från Kumo först på aftonen. En ny skidlöparavdelning på södra flygeln. Medan löjtnanterna Mandelins och Mäkinjemis patruller tidigt i gryningen den 13,2 letade efter fienden i ödemarkerna mellan Pity Järvi och Källkisten Järvi. uppträdde en ny fientlig skidlöparavdelning på Sannajärvis östra strand. Här ovan har skildrats hur överste löjtnant Mäkinjemi redan föregående dag klockan 11.50 fick order att lösgöra en bataljon och förlägga den till Kärltjärnen. Med anledning av denna order fick kapten Sivonen lov att lösgöra ett gevärskompani och en maskingevärspluton. De nödvändiga enheterna togs från olika avsnitt av fronten och sammanfördes under löjtnant Sukokonens kommando. Kompaniet var färdigt redan klockan 15.00 och skidade iväg till kärlkärnan. Kapten Airimo lösgjorde tvenne kompanier omkring Josso och Reuka. Kvar blev endast ett svagt kompani och två maskingevärsplutoner under löjtnant T. Björklunds ledning. När kapten Airimo flyttade till kärnkärnan som den nybildade bataljonens kommendör, underställdes hans förra avsnitt kapten Sivonen, vilken med svaga krafter nu övertog en synnerligen tung uppgift. Svårigheterna inleddes med att löjtnant Björklund fältvakt på östra sidan av Loso den 13,2 tidigt på morgonen kastades från landsvägen. Fienden vid Loso hade sålunda vägen frirakt i ryggen på Löjtövaras försvarare. Inom kort lyckades vi dock återspära vägen. Lyckligtvis visade inte heller fienden vid Loso, som var synnerligen svagt bevakad, någon särskild aktivitet. Vid femtiden fick kapten Sivonen rapport från fältvakten i Jumi, på Sannajärvis södra strand, att den anfölls österifrån. Om angriparens styrka saknades en så länge uppgift. Fältvakten fick order att hålla stånd. Till umsättning sände kapten Sivonen en grupp, som omedelbart satte sig i rörelse. Vid sextiden rapporterade chefen för fältvakten, Reservlöjtnant Christo, att fienden fortfarande anföll. Omkring 50 man hade redan nedgjorts, men minst lika många funnits kvar. Kapten Sivonen lösgjorde nu en Pluton från ställningarna i Niska såsom undsättning åt Christo och meddelade löjtnant Björklund i Reuka om fiendens rörelser. Klockan nio var löjtnant Christo i tillfälle att rapportera till kapten Sivonen att fienden dragit sig österut och lämnat efter sig omkring 100 stupade. I avvärjandet av fiendens anfall deltog verksamt en vid fältvakten liggande artilleriledningsgrupp under ledning av Fänrik Pylvänen. Då man inte hade kännedom om vart fienden skulle styra sina steg, ställde kapten Sivonen ut en fältvakt vid Niska Lampi till skydd för sin egen underhållsväg. Vid denna tidpunkt avbröts kapten Sivonens telefonförbindelse till överste löjtnant Mies kommandoplats i Tjältjärnen. Min stab erhöll den första rapporten om dessa händelser först klockan 11.00. Inom kort började till kapten Sivonens kommandoplats anlända stridsordonanser vilka medförde rapport om fiendeavdelningar som kommit till landsvägen. Dessa förintades, den ena efter den andra, en stark patrull till och med invid kapten Sivonens kommandoplats. Pluton Hallavo, som sänds från Jumi till undsättning, upptog förföljelsen och upphand den fientliga avdelningen två kilometer öster om Jumi. I den strid som uppstod stupade 50 fiender, medan återstoden drog sig åt nordost i riktningen Niskavara. Fänrik Hallavo följde ryssarna i hälarna Nära Niska vara uppstod en ny skärmytsling. Överste löjtnant Mäkiniemi, som ju var utan förbindelse till kapten Sivonen, hade på basen av löjtnant Björklunds rapporter sänt kapten Airimo med två kompanier tillbaka till Reuka. Av dessa deltog ett. Kompanis nedsträck infanteriregementet 27 under löjtnant Hyvönen i förintandet av fienden vid Niska vara. Striden stod i skymningen. På valplatsen blev och omkring 50 stupade liggande. Solunda hade av denna skidlöparavdelning, vilken enligt en tillfångatagen sanitetsmajor hade sänts till undsättning åt Kannas försvarare, nedgjorts åtminstone 200 man. Små grupper irade omkring i skogarna och förintades senare. Enligt en annan fånges uppgifter hade tre man nått fram till bestämmelseorten. Dolins skidlöparbrigad visar sig ånyo och förintas. Medan dessa händelser utspelades visade sig den försvunna skidlöparbrigaden Dolin-ånyo på skådeplatsen. På morgonen hade patruller funnit spår nära kusionvara efter talrika bivacker och det såg ut som om en stark avdelning hade övernattat där. Spåren ledde västerut i kompassriktningen 3300, mot vägen rajavara källkärnan. Klockan 14.00 nåddes min stab av rapporten om att ungefär ett fientligt kompani hade kommit till Kesseli, varest där befintliga trängkalar lågo i strid med den. Till överstelöjtnant Mäkinimistis position stod nu endast kompani Sukkokonen, sedan kapten Ai huvudstyrka hade skyndat att undsätta kapten Sivonen. Från kompaniet sändes en Pluton som hjälp åt etappchefen i Kesseli, reservlöjtnant Ala Återstoden av kompaniet kvarstannade till en början för att skydda kommandoplatsen norr om picku shell Järvi. På aftonen fick de order att förfölja fienden. Sedan jag är mottagit dessa rapporter gav jag klockan 10.00 infanteriregementet 65 order att sända Partigängarbataljon 5, sissi Bataljon 5, förutom ett kompani som redan ställts till löjtnant Kekonens förfogande i Kikinkoshi, längs vägen rajavara kärlkärnan för att slå fienden i Kesseli. På infanteriregementet 6.5, S-initiativ, hade redan vid 14 tiden till Kesseli sänts två plutoner ur partigängarbataljonens 3. Kompani. Dessa återvände dock på aftonen efter att ha haft flera nappatag med fienden väster om Kesseli. Då hade redan löjtnant Kekkonen, som erhållit två, snedsträck partigängarbataljon 5 till hjälp, återställt det tidigare läget vid kikingkoskyli på ptr is hade man förstört ett flygplan samt dödat omkring tio fiender i maskinens närhet. Ända från tidigt på morgonen kretsade olikfärgade flygmaskiner i luften, vilka ledde och orienterade skidlöparbrigadens verksamhet. För att upprätthålla förbindelsen gingo de nu, och då ner på sjöarna. Förutom några mindre underhållsformationer var Infanteriregementet 27 s träng inkvarterad i Kesseli. En del av Infanteriregementet 6-5, s träng låg på sjöns södra strand, medan ett pionjärkompanis, två snedstreck pion. Bataljon 9, förrättningspluton hade slagit läger på den västra. Ett stycke åt Kärlkärnan-hållet fanns dessutom i snedsträck fältartilleriregementet 9, S-Stab samt 1. Batteriets eldställningar. Omkring klockan 11.20 och 20 trodde sig en hästskötare se en fientlig patrull nära landsvägsbron vid Kesseli, där en av våra vakter var utposterad. Med anledning av denna rapport begav sig en patrull ur infanteriregementet 2-7, S-träng, under ledning av reservlöjtnant Rattila ut för att taga reda på saken. Vaktposten hade inte observerat någonting men sedan patrullen tagit sig över bron för att fortsätta norrut stötte den inom kort på fienden. En oavbruten kolonn av skidande män, vilka voro iförda snödräkter, korsade landsvägen i västlig riktning. Patrullen drog sig därpå till Kesseligård. Nu begynte fienderna närma sig gården västerifrån över fälten. I samma ögonblick märkte patrullen till sin stora förskräckelse, att det fanns ryssar också i själva gården. Beslutsamt tog patrullen upp eldstriden med de analkande fienderna och sände rapport om händelsen till Trängens chef. Först sedan patronerna tagit slut retirerade patrullen runt sjön tillbaka till sin utgångspunkt. Medan denna strid utkämpades hade en stark fientlig avdelning fortsatt framryckningen mot Trängens lägerplats. Pionjärkompaniets förrättningspluton, vilken befann sig alldeles invid den väg som fienden begagnade, blev det första målet för ryssarnas anfall. Plutonen var i fullständig ovisshet om den hotande faran. I tälten befann sig cirka 20 man, endast en vaktpost var utställd. Ovanför byn kretsade omkring ro-flygmaskiner i det klara solskenet. Gossarna förvånade sig en smula över att planen varken besköto eller bombade dem. Men enär tälten lågo i tät skog och eld inte hade uppgjorts trots att det var 30 grader kallt var ingenting att frukta. Flygplansvärmen hörde till det dagliga programmet, det kunde ju ibland finnas 50-60 plan på en gång i luften. Klockan närmade sig 12. Plötsligt hördes skott. Vaktposten alarmerade männen i tälten och rapporterade att kulorna veno nästan från alla håll. Kompanichefen, reservlöjtnant Kusmannen, som av en tillfällighet infunnit sig från Främsta linjen, samlade ihop männen invid ett torp, där en telefoncentral och några sjuka från Eldlinjen befann sig. I brådskan släpptes en del av hästarna lösa. I tron att det endast var fråga om en starkare patrull beslöt löjtnant krosmannen anfalla. Själv ledde han första linjen på vänstra flygen, medan fältväbel Kulmala ledde den högra. Kampen var alltför ojämn. Det fanns fiender på alla håll, också i ryggen. Kompaniets tappra fältväbel och åtta pionjärer gåvo sitt liv i denna hårda skärmytsling. Ryssarnas förluster vore många gånger större. Löjtnant kosmannen beslöt nu att jämte sin trupp, vilken omfattade endast tio man, retirera till infanteriregementet 27, 7, S-träng. Avdelningen kämpade meter för meter på en sträcka av en halv kilometer och lyckades slutligen nå trängen. Trängchefen, reservlöjtnant Ala Maunu, förde sina hästkalar till anfall medan de övriga stannade kvar för att försvara fordonen. Medan förberedelserna för anfallet ännu pågick och närmade sig en stark fientlig avdelning över ett framförliggande kärr. På eget initiativ samlade pionjär Matti ihop en liten skara kockar och forkalar och kastade fienden med ett ursinnigt anfall tillbaka. Därefter gick löjtnant Alamau nu till attack i landsvägens riktning men slogs flera gånger tillbaka. Fiendens övermakt var alltför stor. På eftermiddagen stupade löjtnant Arla själv i spetsen för sin trupp. Pionjärkompaniet förlorade största delen av sina fordon, vilka fienden förde med sig. Senare fingo vi de flesta tillbaka, ja till och med kompaniets kassa, som återsamlades hos de stupade fienderna så noggrant att av 60 000 mark endast 4 000 fattades. Ett vackert bevis på den finska soldatens hederlighet. Fienden hade BR och TT att komma framåt i sydvästlig riktning. Vid 17-tiden kom en betydande avdelning till Martila, där 60 fiender blev och på drivorna. Därifrån fortsatte ryssarna mot Vetko. De värmde sig ett par timmar vid lägereldar i skogen och fortsatte då de funnit sig förföljda vidare till Vetko. Hit kom de första avdelningarna den 14,2 strax efter midnatt. Hela löjtnant Sukokonens kompani var nu i hälarna på dem. Tidigare har berättats att jag den 13,2 på morgonen till följd av det hotfulla läget gav order om att lösgöra bataljon Hakanen från Kanasterängen samt förflytta den till Lammi. Då situationen ljusnade ändrades ordern klockan 20.00 så att bataljonen skyndsamt förflyttar sig till Vätko. E när bataljonen i dessa förhållanden inte kunde lösgöras i en handvändning fronten kunde ej lämnas obemannad gav jag order om att ett kompani omedelbart skulle marschera till Vetko. I Lutja hade major Hakanen klockan 22.00 det förstärkta kompaniet Saikumar färdigt. Styrkan uppgick till 70 man men redan i marschens början hördes samtal på ryska i skogen. Utan att bry sig om fienden, som kringgicks, skyndade kompaniet till näset vid Vetko, som nåddes den 14,2 omkring klockan ett. Väl framme fick kompaniet känning med fienden, som bevakade näset och Vätko G.O.R.D.s omgivningar. I enlighet med sina order gick löjtnant Saiku omedelbart till anfall Ehuru motståndaren av allt att döma var mycket överlägsen. Fienden låg i ställningar invid gård tvärs över hela näset. Samtliga byggnader inalles fem voro besatta. Då kompani-Zaikö anföll mot gårdsplanen, möttes det av eld och handgranater. Situationen underlättades också denna gång av att ryssarnas halvautomatiska gevär inte fungerade i kölden. Det inträffade ofta att fienden, då vapnen inte fungerade, sprang upp för att med bajonetter eller till och med bara händerna angripa de våra. Medan anfallet ännu pågick upptäckte man att det också i ryggen fanns fiender, vilka norrifrån hade kringgått sjön. Löjtnant Saiku tvingades därför att ställa ut säkring även västerut, varför den redan tidigare föga manstarka anfallsgruppen än mera krympte samman. Under sådana förhållanden kunde kompaniet inte anfalla, utan nöjde sig med att spara näset hela natten tills major Hakanen anlände på morgonen med återstoden av bataljonen. Under nattens lopp nedgjorde kompaniet flera tiotal ryssar, bland dem ett par officerare. Då fienden kom till Vett och överste löjtnant Mäkinjemis egna små reserver, kompani Sukkokonen och Pluton Lisananti, Samtliga bundna av andra uppdrag. Istället för två kompanier sände bataljon 5, dels på grund av bristen på skidor, dels till följd av några missförstånd, till en början endast en Pluton, Hallavori. Den anlände till kärlkärnan vid pass klockan 20. Vidare sände bataljonen de tvenne plutonerna ut 3. Kompaniet, vilkas återkomst till Rajavara redan omtalats, Eftersom vägen västerut via Vetko var spärrad försökte en del av fienden tränga söderut över källkisten Järvi. Som säkring på stranden funnos en halv pluton-infanteri samt tvenne maskingevär. Plutonen ur partigängarbataljonen sändes nu som förstärkning åt dessa. Klockan fem hade löjtnant Sukkokonens kompani återvänt efter att ha FÖRFÖLJT fienden löjtnant Mäkiniemi, som ansåg det vara nödvändigt att snabbt klara upp situationen vid Vätko, gav order åt löjtnant Sukokonen att anfalla. Med två plutoner skulle han attackera Vätko norrifrån genom att kringgå sjön samt österifrån angripa näset vid Vätko med en pluton. Västerifrån skulle major Hakanen ansluta sig till anfallet. Trots manskapets utmattning satte sig löjtnant Sukkokonen klockan 5.45 i rörelse. Norr om Vetko invecklade sig huvuddelen av kompaniet i häftiga strider med fienden, som nu uppenbarade sig från alla håll. Ryssarna stupade högtals, men det kom ständigt nya. Den Pluton som avancerat till näset vid Vätko blev omringad på näsets östra sida men lyckades bryta sig igenom den ryska kedjan. Uppgiften blev alltför svår för Sukkokonen, varför till hans disposition ställdes den pluton ur partigängarbataljonen som befann sig på kärlkärnens södra strand. Den kunde dock icke uppnå förbindelse med kompaniet utan råkade ensam i strid med fienden och vände efter lidna förluster tillbaka. Vid midnatt gav kommandören för infanteriregementet 65 order åt chef, en för två, MGK infanteriregementet 65, reservlöjtnant Å, Kronan, att taga befälet över partigängarbataljonen 5, S1. Och 3, kompani samt göra vägen fri ända fram till kärlkärnan. Istället för två kompanier fick Kronan dock endast ett, 1. Partiängarbat. 5. 3. Kompani Kilpi, vilket redan på dagen varit i Kesseli, återvände till Rajavara för att äta. Kompaniet hade i brådskan givit sig iväg utan att medtaga någon föda. Löjtnant Kronen anlände vid den tiden med sitt enda kompani till Kesselligård, som är belägen på sjöns norra strand. Av sina i förväg utsända spanare fick han då höra att det icke fanns några finska trupper på sjöns norra sida och att fiender iakttagits på kullarna väster om gården. Från Kesseligård löper vägen väster om sjön, medan vintervägen är dragen tvärs över. Dessa möttes omkring 700 meter söder om sjön. I närheten av den egentliga vägen, uppe i skogen på dess västra sida, Befunn oss i trängens kolonner och vägen till dem hade fienden avskurit. Löjtnant Kronen kvarlämnade en snabbelsevärsgrupp vid gården med uppgift att hålla vägen under observation samt fungera som vägvisare åt senare tillstötande trupper. Själv begav han sig med sitt kompani längs Sommarvägen med männen framryckande i dubbelkolon i dikerna. Kompaniet omfattade omkring 84 män eller ynglingar Största delen skolpojkar i åldern 17-18 år. Chef var Reserv Fänrik Sasastamoinen. Efter en kort framryckning möttes kompaniet av eld från vänster, det vill säga österifrån. Då kompaniet tog sig upp för en backe på höjden av Martila gård, gården ligger cirka 300 meter från vägen, riktades från gården samt från skogen mellan vägen och gården häftig eld emot kompaniet. Vägen låg något så nära i död vinkel för elden, varför löjtnant Kronen beslöt att fortsätta i vägens riktning för att sålunda sluta sig till trängen, som befann sig på andra sidan av krönet. Detta försök lyckades även. Norr om backen fanns en öppen glänta, medan uppe på krönet växte tät skog. En Pluton, Nikilä, kvarlämnades för att beskjuta öppningen samt Martila gård. En annan Pluton, förstärkt med trängmanskapet, inledde under ledning av trängens chef ett anfall i västlig riktning. Klockan var då 30. Det visade sig att fienden låg på 50 meters avstånd. Krypande i snön ryckte männen fram. Inom kort smällde handgranaterna, av vilka ett rikligt förråd hade medtagits. Vid fyra tiden var avståndet till fienden endast 10-20 meter. Under trycket av vår eld drog sig nu motståndaren cirka 70 meter tillbaka. Ungefär 40 fiender stupade i detta skede av kampen, men också våra trupper hade förluster. Dessutom ansatte kölden och hungern ynglingarna, som första gången voro i elden. Då morgonen grydde önskade fienden underhandla. Löjtnant Kronen lovade livet och gott bemötande åt en var, som gav sig. Den främsta linjen och den officer som ledde den voro även färdiga att ge sig. Men då man på ömsesidor reste sig upp ur snön öppnade de bakomvarande ryssarna eld. Det såg ut som om där fanns en politruk, vilken hetsade de bakomvarande att skjuta trots officerernas förbud. Förhandlingarna gingo sålunda om intet och striden började lika våldsamt ånio. Mellan klockan nio och tio fick fienden, vilken hittills räknat 200 300 man, betydande förstärkningar. Dessa kom från vetko och uppgick uppskattningsvis till 300 400 man. Löjtnant Kronen ville till varje pris skydda trängen vartill han även på morgonen beordrats av överstelöjtnant Mäkinemi. Samtidigt skulle han hålla sin ställning. Därför drog han fänrik Nikoläs Pluton, som legat till höger något avsides, närmare huvudstyrkan. Denna samlades i träng ens försvarställningar. Sedan hjälpen kommit kokade fienden lugnt sitt morgonte i snön, samtidigt som en häftig eld hela tiden upprätthölls. Därpå höll politruken ett våldsamt tal och anfallet började. Under dagens lopp gick fienden tre skilda gånger till anfall. Alla avvärjdes lekfullt. Gossarna frös inte längre. Det blev nödvändigt att bereda männen tillfälle att äta och röra på sig en smula. Därför drog löjtnant Kronen senare sin högra flygel bakåt. Den nya fronten spärrade i längre vägen men skyddade trängen väl. Medan männen hos i te angrep fienden på nytt, men slogs blodigt tillbaka. På eftermiddagen fick löjtnant Kronen två maskingevär till hjälp. Genom att flitigt låta dessa byta ställningar bibringades fienden den uppfattningen att vi hade rikligt med maskingevär. Löjtnant Kronen sköt själv flera band mot motståndaren som grävt ner sig i snön på ett avstånd av 30–60 meter, varför kulkärven måste riktas genom snötäcket. Efter striderna hittade man också omkring 40 stupade fiender, vilka mejats ned av maskingevärselden. På aftonen fick löjtnant Kronen till undsättning reservfänrik Salminens fåtaliga och trötta Pluton, som kom från tjärtjärnen. Reservfänrik Kokonens Pluton, 6 kompani snedsträck infanteriregementet 65 och den kända partigängaravdelningen moilanen, vilka sänds från Rajavara, stötte på vägen ihop med fienden och kommer inte fram. Pluton Kokonen stannade över natten som säkring på sjöns norra sida. Avdelning moilanen spärrade landsvägen mot Rajavara. Under kvällens lopp fick fienden allt mera förstärkningar från Vetko. De ringde dock icke till anfall, utan grälade av ljudet att döma högljutt med varandra om sin olyckliga belägenhet. Vid 19-tiden fick löjtnant Kronen meddela dem om att man till Kesseli under nattens lopp väntade kompani Valle ur 65, samt att kapten Arponen skulle taga samtliga trupper i riktningen Kesseli under sitt kommando. Dolins skidlöparbrigad hade redan vid ankomsten till områdena omkring Hukajuki, och Kikinkoshi lidit svåra förluster och förlorat sin kommendör. Då den strävade vidare i sydvästlig riktning till den inringade 54. Divisionens hjälp stötte den i Kesseli på vår träng. Trots manskapets ringa numerär och tack vare seg kamplust störde trängen allvarligt brigadens framryckning. Särskilt hindrade man brigadens förbindelser bakåt. Vid Vetko var vägen starkt avspärrad. Nappatag utdelades från höger och vänster åsamkande osäkerhet och oreda bland trupperna. Mindre fientliga avdelningar började söka sig utvägar på olika håll, varvid de flesta använde de gamla spåren tillbaka till Kesseli. Här hade man också spärrat vägen och förberett ett varmt mottagande. Av dessa vilsegångna fiendavdelningar anföll den 14,2 en trupp på 100 man överstelöjtnant Mäkiniemi stab norr om tjältjärnen. I den häftiga närstriden, i vilken kommendören och hans officerare samt skrivarna, ordonanserna och hästkarlarna och stupade omkring 60 ryssar medan återstoden flydde åt olika håll. Små grupper lyckades taga sig till Alasjärvi och Lettovara där våra säkringsavdelningar fingo strida på tvenne fronter. Tidigt på morgonen den 14,2 anlände major Hakanen vid återstoden av sin bataljon till näset vid Vetko, där kompani Saiku sedan föregående ton hade spärrat skidlöparbrigadens väg. Kompani Patti, som från infanteriregementet 27, hade lånats åt bataljonen, återvände efter att ha kringgått sjön, på dess norra sida tillbaka till sitt regemente i kärlkärnan. Major Hakanen gjorde ett frontalt anfall mot Vetko, men hejdades inför fiendens mördande eld. Skydlöparbrigadens beväpning bestod huvudsakligen av maskinpistoler och automatgevär. Dessa fungerade nu bra sedan fienden blivit vis av skadan och i Vätko rengjort dem i de uppvärmda husen några maskingevär och miniatyrkastare ingick även i utrustningen. när major Hakanen inte kom framåt utan hjälp, gav jag åt honom från ett i närheten liggande batteri en svensk 75 mm fältkanon att användas som flackartilleri. Denna öppnade nu eld mot husen i Vetko, vilka vore fulla av fiender. Infanteriets anfall gjorde därefter framsteg ehuru motståndet fortfarande var sikt. Småningom kom man närmare Vätkogård. Handgranater slungades in i husen, där fienden ännu höll stånd. Det började skymma och fienden hade ännu inte upphört att skjuta, att ge sig vad det inte tal om. Då ingenting annat hjälpte, tände våra män eld på huset. Emellertid fanns det varken brännflaskor eller annat tända att tillgå. Männen samlade då på vindsidan halm invid väggen och så tändes brasan med tändstickor. En kort stund därpå upplystes gläntan av en mäktig brand. Först då huset var övertänt störtade ryssarna ut. De oss sig emellertid icke, utan försökte bryta igenom vår kedja, varvid de dödades. Ur ruinerna senare 40 förkolnade lik. Efter erövringen av Vetkogård sköt fienden ännu från Bastund vid stranden. Då ryssarna inte ville ge sig, sattes också Bastund i brand. Motståndet på näset hade nu definitivt brutits. Fiendens förluster i dessa strider vid Vätko uppgick till inemot 300 stupade. Endast fyra ryssar, bland dem en löjtnant, kovo, sig till fånga. Rensningen av Näset var slutförd den 15,2 klockan 4. Säkring ställdes ut såväl öster som västerut. En förbindelsepatrull, som tidigt på morgonen sökte sig till löjtnant Mäkinemis kommandoplats, stötte ännu på flera fiendepatruller på Tjältjärnens norra strand. Dessa angrep på även ofta löjtnant Mäkinjemis stabsområde varifrån de i samtliga fall avvisades med förluster. I dessa skärmytslingar stupade för en prickskytts reservlöjtnant löjtnant Sukkokonen, som hunnit visa stor duglighet i många allvarliga situationer. Så som nämnts hade fienden spritt sig åt olika håll. En del hade också kommit väster om Vetko. Redan på natten sände major Hakanen en officerspatrull för att rensa vägen till Lammitorp där bataljonens egen träng låg. Männen vore så fullständigt utmattade att patrullchefen efter varje liten rast räknade sina män. Han befarade nämligen att någon låg kvar och sov i snön. Denna natt hände det tvenne gånger att det var för många karar, då patrullen i nattens mörker skidade förbi sin ledare. Medan fänriken grubblade över detta sakförhållande fästes hans uppmärksamhet vid en mans egendomliga skidteknik. Mannen visade sig vara en ryss, vilken ensam och utmattad slutit sig till vår trupp. Då patrullen återvände uppenbarade sig flera sådana gäster. Vid Lamm i torp låg, så som redan nämnts, bataljonens träng. I gryningen observerade vaktposten att flera tiotal ryssar och in i rian. Då deras görande närmare granskades fann man att fienderna inne i Rian samlade ihop de fältpostpaket vilka förvarades där. Den äldste tillstädesvarande förmannen var pastorn, Reserv Urponen, som förde männen i ställning omkring Rian. Nu upptäckte man att gevärslåsen frusit varför det var omöjligt att skjuta. Fänrik Urponen förde då männen tillbaka till det varma tältet och lät dem rengöra låsen från gevärsfettet. Sedan på nytt i Eldöppning. Granskningen av paketen avbröts på ett otrevligt sätt. Fienderna tog och skyndsamt till flykten och lämnade cirka 20 stupade på valplatsen. Kapten Arponen åt vilken fördrivandet av den fientliga avdelningen i Kesseli hade uppdragits sände avdelning Valle tidigt på morgonen den 15,2 till västra sidan av sjön Kesseli. Med Valle följde även partigängaravdelningarna Mulanen och Timonen, vilka sedan den 13,2 utfört säkringstjänster norr om Kesseli, samt dessutom delar av kompani Hornborg. Avdelningens uppgift var att tillsammans med löjtnant Kronens avdelning inringa och slå fienden vid Kesselis sydvästra ända. Till kapten Arponens förfogande hade ställts kompani Hornborg, från infanteriregementet 65, som tills vidare med sin huvuddel skyddade underhållsvägen över sjön. Under skärmytslingar med fientliga patruller nådde avdelning Valle i gryningen höjden av sjöns västra ända. Här gällde det att gå över en kärrmark, på vars andra sida fienden låg i ställning. Sin vana trogen hade ryssarna redan grävt ned sig. Flera maskingevär lågo i ställningarna. Ett anfall i dagsljus hade under sådana omständigheter krävt alltför stora offer. Fiendens öde var redan beseglat. Kölden, hungern och osäkerhetskänslan skulle säkert mjuka upp ryssarna, som inte längre kunde undgå sin slutliga förintelse. Löjtnant Valle ansåg det därför vara bättre att anfalla sedan skymningen fallit på. Ovan har skildrats hur fiender strömmat in även västerut, till trakterna av Alasjärvis nordvästra ända. Här låg och överste löjtnant Rotsalos och kapten Murolés kommandoplatser och underhållsförband. Enbart utanför kapten Murolés kommandotält nedgjordes under dessa dagar nära 100 fiender. På grund av det uppkomna läget hade kapten Lasila den 14,2 på eftermiddagen lösgjort kompani Huhananti från fronten och sänt det att rensa upp terrängen nordväst om Alasjärvi. Kompaniet invecklade sig i strid med en rätt stark fientlig avdelning, vilken delvis nedgjordes. Återstoden flydde västerut, där kapten Murol gjorde slut på vidare erfärder. Det var av vikt att snabbt komma till avgörande innan trycket österifrån blev övermäktigt vid Kusiuki. Jag beslöt därför på aftonen den 14,2 att lösgöra även kapten Lasilas huvudstyrkor från uppgiften att säkra Lulati och förflytta bataljonen till kärlkärnan. Maskingevärskompaniet och ett svagt gevärskompani kvarstannade för att hålla fronten. Kapten Lasila var marschberedd den 15,2 klockan 2.00. Kort före det truppen satte sig i rörelse inträffade en händelse som visar vad en kallblodig finsk krigare duger till. Oförmärkt uppenbarade sig i mörkret en omkring 20 man stark fientlig skidpatrull och överraskade trängen med att öppna eld på nära håll. Hästkarlarna sökte skydd var de kunde finna det. Men fältväbel Ryhänen, som befann sig på platsen, tog maskinpistolen från ryggen och hoppade kallblodigt mitt in bland ryssarna. Efter några ögonblick hade 15 fiender dödats medan återstoden tog till flykten. På vägen till Vetko hade spetskompaniet, Huhananti, Nappatag med flera fientliga patruller. Dessa förintades till sista man. Klockan 6.00 fick bataljonen förbindelse till major Hakanens trupper. Klockan 6.30 fortsatte kapten Lasila sin framryckning på norra sidan om sjöarna vid Vetko med överste löjtnant Mäkinjemis kommandoplats i tjälkärnen som mål. På vägen stötte bataljonen på mindre fiendepatruller. Då dessa förintades utmärkte sig särskilt spetskompaniets chef, reserven Huhananti som skidade med spetsplutonen. Då han stötte på fiender stannade han lugnt på skidorna och visade med sina stavar var snabbelsgeväret skulle gå i ställning och hur gevärsmännen skulle anfalla. På detta sätt nedgjorde han genom sin järvaledning alla fientliga patruller som han mötte. Klockan 14.00 nådde bataljonen sitt mål, källkärnan. Ungefär samtidigt erhöll major en order att rycka fram från Vetko till kärlkärnan. På vägen mötte bataljonen mindre fientliga avdelningar, vilka antingen nedgjordes eller drevos på flykten. Jägarkapten Kanisto, som kommenderade första linjen, stötte på en häst och släde. Då körkalen inte syntes till gick kapten Canisto fram för att granska släden och fann att kusken var en fiende som gömt sig under fällen. Ryssen försökte gripa efter sin pistol, men Canisto stridsordonnans han ingripa i tid. Då släden sedan närmare studerades, konstaterade kapten Canisto att både häst och släde var finska. I släden hittades två snedstreck pion. Bat. Nio. S-kassaskrin och arkiv, vilka i är råkat i fiendens händer. I kassakistan funnos av kompaniets medel cirka 27 000 mark. Bataljon Hakanen erhöll order att rensa den norra stranden av källkisten Järvi samt en holme ute i sjön. Därefter skulle bataljonen flyttas tillbaka till Vätko. På återfärden till Vätko stötte bataljonen ännu på fiender, vilka nedgjordes. Efter återkomsten till kom möttes bataljonen av sin träng. De genomtrötta männen kunde åter första gången på länge värma sig i tälten och sträcka ut sina stivnade lämmar. Omkring klockan 16.30 var major Hemmelinen i vara färdig att förflytta återstoden av sin bataljon till Kesseli. Vid samma tid begav sig kapten Lasila med omkring 250 man från tjälkärnan i riktningen Kesseli. Ringen slöt sig allt fastare kring den väster om Kessel i fienden. Då skymningen föll på, satte sig anfallstrupperna i rörelse. Norrifrån avancerade Valle och Hornborg med en del kringgående västerifrån, medan Lasilas trupper samt Kronens män, vilka anslutits till dessa, kom och söderifrån. Lasilas avdelning rensade först terrängen mellan landsvägen och sjön. Därpå vände man västerut i löjtnant Kronens gamla spår. Tack vare den snåriga terrängen lyckades man överraska fienden. Efter en timmes kamp vore ryssarnas främsta ställningar i våra händer. Inringningen fortsattes västerut. Den erfarna och tappre reservlöjtnant Valle anslöt sig norrifrån till anfallet och lyckades med en del av sitt folk komma över kärret till en OS som besatts av fienden. Motståndaren var nu hårt beträngd. En del ryssar bröto, se ut åt väster, där våra patruller nedgjorde dem. När morgonen kom var den stora förintelsekampen slut. Fienden var sig inte lik, utan hade stivnat av hunger och KÖLD. Vi funna fientliga grupper, där männen sutto s i ring och stirrade på varandra. Det påträffades med automatvapen utrustade nästen, där man inte var i stånd att avfyra ett enda skott. Så förintades i den nordiska vinternatten återstoden av Dolins skidlöparbrigad. Vilsegångna avdelningar irrade ännu i flera dagar omkring i skogarna. På morgonen den 16,2 uppenbarade sig igen en grupp på överste löjtnant Mäkinemis lägerområde. Även artillerisektionens stab ansattes av fienden. Terrängen finkammades därför ytterligare en gång med omsorg. Det rådde åter frid i skogarna. Förintandet av skidlöparbrigaden hade krävt de yttersta ansträngningar av mina trupper. Att detta var oundvikligt framstod dock klart för alla. Det var fråga om gruppen Mäkinimis liv eller död sedan underhållsvägen avskurits, tröto och ammunition och livsmedel. De sårade kunde inte få vård. Och hela tiden försökte den allt starkare fienden att bryta vårt försvar vid Kusiuki, varifrån kanondundret dovt och obönhörligt sjöng i våra öron. Enligt uppgift nedgjordes i dessa strider tre förstklassiga skidlöparbataljoner, vilka buro numren 9, 13 och 34. Den ryska ledningen hade knutit stora förhoppningar vid dem. Man räknade samman omkring 1500 stupade fiender. På grund av den djupa snön blev det svårt att samla upp krigsbytet. Största delen av vapnen tog och trupperna för eget bruk. Till divisionens depåer fördes cirka 400 automatgevär, 30 snabbelsgevär, 4 maskingevär, 4 miniatyrkastare, signalmateriel med mera. Trupperna grupperas på nytt. Den långa, häftiga kampen med Dolins skidlöparbrigad hade förorsakat talrika truppförflyttningar och givit upphov åt tillfälliga formationer. Omedelbart efter ER-stridernas slut återställdes över hela fronten de normala kommandoförhållandena. Med tanke på fortsatt verksamhet grupperades trupperna på nytt. Överstelöjtnant Mandelins grupp omfattade sålunda bataljon 5, bataljon 5, samt avdelning Kekkonen. Dess uppgift var att Ånyo skjuta framför posterna till linjen. varifrån skidlöparbrigaden hade fördrivit dem. Under överstelöjtnant Mäkiniemis kommando stannade hela Infanteriregementet 27, bataljon Flink, 3 bataljon nedsträck Infanteriregementet 65, Lätta Kompaniet Volanen, Infanteriregimentet 6-5, S Granatkastarkompani 2, Pionjärkompani med flera. Gruppen skulle svara för den östra fronten samt säkringen av de inringade trupperna vid Losso, Reuka och Cannas. Erövringen av Losso och Reuka skulle fortsättas. Till löjtnant Rotsalos grupp omkring Lulati hörde avdelta bataljon 12, avdelta bataljon 14 och i bataljons nedsträck infanteriregementet 65. Tills vidare skulle anfallet ej fortsättas. Överstelöjtnanten Vukås och Ylumäkning grupper kvarstannade i sina tidigare försvarsuppgifter. Till den sistnämnda fogades åter bataljon Salon 3 tre bataljon nedsträck infanteriregementet 25. Major Hyvärnens hårt prövade bataljon, Två bataljons nedsträck infanteriregementet 65 förflyttades till terrängen omkring och som divisionens reserv. Transporterna och reorganisationen skulle verkställas före morgonen den 17 februari. Med små undantag förverkligades även denna plan. Oro på flyglarna. Striden med de fientliga skidlöparformationerna var i slut härmed. Redan den 17,2 uppträdde en ny fiende på två ställen. Genom att kringgå vi avancerade på dagen i riktningen Losso en avdelning av en bataljons styrka. Med den följde 25 fordon, varför det förmodligen var fråga om en materialtransport till garnisonen i Losso. Vår svaga säkring vid Ukombara fördrevs av fienden. Med möda lyckades kapten Niska vara samla ett svagt kompani under reservlöjtnant Kumpus ledning. Mitt i sin måltid bröt den efter de senaste dagarnas strider, så utmattade truppen upp i riktning mot Losso. I skogen fann man en stig, vilken bar spår av ryssarnas filtstövlar. En del av fienden rörde sig till fots. Genom att följa denna stig fick man i skymningen känning med fienden. Kampen blev förbittrat häftig. I den månljusa natten kunde våra mäns sotsvarta snödräkter tydligt skönjas. De båda officerarna, som vore med, sårades. Äldsta underofficeren tog nu kommandot. Så fortsatte striden utan att ett avgörande nåddes. På kvällen ställdes till kapten Ai förfogande kompani Huhananti, vilket återvände från striderna i Kesseli. De kastades i elden, Var på anfallet fick ny kraft. Ryssarna drev oss ut på ett kär, där huvudstyrkan nedgjordes. 130 stupade räknades samman. Våra egna förluster att ringa, fem stupade och 25 sårade. Omkring 100 fiender lyckades förena sig i Losso med de sina. En betydande fientlig avdelning hade även besatt Ukonvara. Enligt fångars uppgifter hörde denna bataljon till ett gränsvaktsregemente, som låg nära gränsen i vila. Den 18,2 på morgonen fortsattes rensningen. Våra spaningsförband hade påträffat fiendespår längre söderut, mellan Kalyolanpi och Lemivara. Spaningen koncentrerades därför åt detta håll. Några fienders syntes emellertid inte till. Anfallet mot Ukonvara inleddes på aftonen under reservlöjtnant huvönens ledning. Trupperna vore detsamma som i föregående DYGNS-strider. Männen hade fått vila en smula vid öppna eldar. Spaningen utvisade att fienderna gått i ställning i snögropar på den öppna åsen. Kamplusten grep åter våra gossar. Tröttheten och styrheten glömdes och med ett stormanlopp trängde man in i fiendens ställningar. I detta ögonblick, då den fientliga fronten redan gav vika, anlände en hjälpstyrka från Lusso till platsen. Reserv Fenrique beslutsamma attack sprängde denna i bitar. Den 19,2 hade Ukonvaara definitivt rensats. Kompanierna Hyvönen och Vuhantti kvarstannade för att säkra detta oroliga avsnitt. Söder om landsvägen rörde sig fienden även på andra håll. Över Kusijärvi hade ryssen öppnat en väg, vilken genom skogarna ändade i Losso. Den 18,2 på aftonen trängde längs denna väg en omkring 200 man stark avdelning fram till landsvägen mellan Kusijoki och Löjtövara. Två pionjärkompaniet under reservlöjtnant P, Kusmannens ledning sändes att fordriva denna fiende. Omkring halvannan kilometer väster om Kusuyuki stötte kompaniet i tät skog på den fientliga avdelningen, som var iförd snödräkter. Inringningskedjan slöt snabbt omkring fienden. Två gånger försökte ryssen anfalla, men pionjärernas eld gjorde sitt. Det fanns nu ingen annan utväg för fienden än att gräva ned sig. Med handgranater ringde då pionjärerna löst på ryssarna, vilka lågo i sina snögropar. Sedan skymningen fallit på blev striden bittrare. Mången tapper pionjär dödades eller sårades innan fienden kämpats ned. Kompaniet misste samtliga Plutonchefer, vilka sårades. Men uppgiften fullföljdes. 86 stupade fiender logo på drivan. Bland våra egna duktiga pionjärer förtjänar under Sergent Sipola ett speciellt omnämnande. Med den sårade reservlöjtnant Leitinens maskinpistol förintade han ett nästa omfattande åtta man genom att oförskräckt hoppa ned i en grop invid dessa. Pionjärkompaniet som så ofta fått strida i Främsta linjen vid sidan av Infanteriet, utförde också detta för pionjärer främmande värv med en beundransvärd kamplust. Dess förluster blev och jämförelsevis stora, varför jag lät förflytta kompaniet från Främsta linjen till Löjtövara. För att hindra fienden att komma till underhållsvägen sköts nu en förstärkt Pluton fram till nordvästra ändan av Kusijärvi. Också i terrängen mellan Sannajärvi och Kikingkosjivägarna irrade fientliga avdelningar omkring. I skymningen den 17,2 påträffades ett djupt spår omkring 6 km öster om kärlkärnan. Men spåret, längs vilket en telefonkabel hade dragits, vände dock tillbaka mot gränsen. Nästa dag anfölls fältvakten vid Kuivu av en stark fientlig avdelning. Lätta kompaniet Volanen skyndade snabbt till undsättning. För att hjälpa upp situationen ställde jag ett kompani ur bataljonhuvudinen till överstelöjtnant Mekingemis disposition samt på aftonen slutligen hela bataljonen, vars huvudstyrka slog läger i terrängen omkring Silmelampi. Kompani Valle förflyttade sig på natten till löjtövara. Efter en kort strid fördrevs fienden vid Kuivu men återkom den 19,2 på morgonen omkring 200 man stark. En del ryckte fram söder om Kuivu och ansatte fältvakten i ryggen. Samtliga anfall avvärjdes, varför fienden mitt på dagen retirerade österut förföljd av våra patruller. Vid samma tidpunkt påträffade våra patruller omkring 2 kilometer norr om Kuivu en ganska stark fientlig avdelning, vilken hade utrustats med pulkor. Ovanför kretsade ett jaktplan. Avdelningen ryckte fram västerut. Lätta kompaniet Volanen sändes att attackera den och i skymningen slöt sig ytterligare tre. Kompani nedsträck infanteriregementet 27, reserfen rik Lipponen, till Volanen. Dessa enheter slog och fienden blodigt tillbaka. Envist försökte ryssarna ännu på kvällen tränga igenom vår säkringslinje men tvingades att vända om. Troligtvis var det nu fiendens avsikt att undsätta Dolins skidlöparbrigad, vars öde först efter fredslutet klanade för den ryska krigsledningen. Även i riktningen Kylmejärvi försökte fienden rycka fram i den uppenbara avsikten att anfalla Kuzyoknins försvarare i ryggen. Detta försök kvästes. I en hård kamp den 20,2 på kvällen nedgjordes 50 fiender på sjöns östra strand. Det var kapten Lasilas 3, kompani som utförde denna bedrift. En del av kompaniet stannade emellertid kvar på en kulle för att säkra på sjöns östra sida. Kring den stod det senare hårda strider, varför vi gåvodde namnet Rita Kukukula, tvistekullen. Redan följande morgon anfölls Rita Kukukula av en fiende av cirka två kompaniers styrka. Säkringsavdelningens situation blev snart kritisk. Det fanns fiender på alla håll. Då företog kompaniets huvudstyrka, som hela natten stridit vid Kusiyuki, ett motanfall under ledning av sin erfarne chef, reservfänrik Lipponen. En häftig strid rasade åter. Fienden drev hänsynslöst sina män framåt. Fänrik Lipponen dirigerade fältväbel Karhus Pluton mot fiendens flank. Det hårda anfallet åstadkom oreda hos fienden, som inom kort flydde samma väg han hade kommit. På drivan och omkring 140 stupade. I denna skogstrid utmärkte sig särskilt undersegent och Kärkshainen och hans grupp. När striden började befann han sig på patrullfärd. Ljudet av skottlossningen under fiendens anfall mot fältvakten nådde honom, varför han med sin patrull hastigt skyndade till hjälp. Genom att järvt gå löst mot fiendens rygg uppehöll han tillsammans med fältvakten ryssarna tills kompani Lipponen hann fram till platsen. Försvaret av Kuseyuki-linjen. Trycket växer. Motanfall. Kartbild 5. Mot linjen växte trycket för varje dag. Artilleri och granatkastarelden fick småningom karaktären av en trumeld, vilken pågick från morgon till kväll. Nattetid sköt då de tunga habitsarna, sex tum, regelrätt störningseld. Luftbombardemangen kompletterade artilleriets arbete genom att rikta sig såväl mot ställningarna och underhållsvägen som mot längre bakåt liggande trupper och staber. Korsurna och skyddsrummen, vilka uppförts mitt i stridens brådska, raserades den ena efter den andra i granatregnet och begrov ofta försvararna under sig. Männen gåvo dock inte vika ehuru de vore utmattade till bristningsgränsen. Försvaret av denna obetydliga ållinje var deras insats i Finlands vinterkrig. Det gällde att där antingen hålla ut eller dö. Det fientliga infanteriet anföll vanligtvis två gånger om dagen, efter en cirka fyra timmar lång artilleriförberedelse. Till en början gick det till storms mot våra ställningar, men sedan man tagit lärdom av förlusterna avancerade ryssarna krypande i snön. Ofta hade angriparnas mod skruvats upp med en riklig vodkaranson, av vilken omständighet försvararna säkert gannades mera än angriparna. I regel utfördes anfallen endast på en punkt med uppskattningsvis en bataljons styrka. Den skamfilade truppen drogs efter anfallet tillbaka och en ny trädde istället. Ehuru våra trupper decimerades i den fruktansvärda artillerielden och i de bittra när striderna gav dock fiendens taktik oss en möjlighet att förflytta våra ringa styrkor till de mest hotade punkterna. Nu och då kunde vi även göra små motanfall. Vårt eget artilleri förmådde inte skänka mycket stöd åt försvaret. Endast två lätta batterier stod då till förfogande. På ammunition rådde stor brist. Kanonernas rekylfjädrar sprungo i kölden. Granatkastare jämte ammunition hade vi i större utsträckning i hur tunga kastare saknades. Det stöd som granatkastarna på infanteriet var mycket välkommet. Ställningarna vid löjtövare befästes med stor energi under major Hyvärinens ledning. Infanteriet hade här vid hjälp av en pionjärpluton som leddes av den raske och våghalsige reserfen Valtonen. Bristen på arbetskraft och taggtråd begränsade dock arbetet. Man hann i alla fall ge ställningarna en viss fasthet innan striderna flyttades fram till dem. Själva terrängen var synnerligen fördelaktig. På eftermiddagen den 18,2 riktades ett häftigt anfall mot Kusius linjens högra flygel. Vår lilla trupp tvingades några hundra meter bakåt. För att nå enhetlighet i fråga om frontens sträckning blev man tvungen att följande dag även norr. Om landsvägen räta ut frontlinjen till samma höjd. Fronten gick därefter cirka 500 meter väster om Kuziuki över Kilpelämo. På aftonen anhöll avsnittets kommendör, jägarkapten M. Flink, om tillstånd att retirera till Löjtövara. Här vore de egentliga befästningsarbetena egentligen först i sin början. An så länge gällde det därför att hålla ut. löjtnant Mäkiniemi förstärkte försvaret av Kusuyuki med kompani Virima samt en Pluton, Kärkas, från fältvakten i Kylme. E när bataljon Flink var fullständigt utmattad gav jag order om att vid första tillfälle byta ut den mot major Hyverinens bataljon. Kapten Flink var själv allvarligt sjuk till följd av överansträngning. På hans plats inträdde till en början överstelöjtnant löjtnant Lomäkning generalstabsofficer kapten Hirvonen och från den 22,2 jägarmajoren Hugo Kava. Också under de närmaste dagarna fortsatte fienden med aldrig sviktande kraft sina genombrottsförsök. På aftonen den 19,2 övertog ställningarna av huvudstyrkan ur bataljonhuvudrinen, omkring 180 man. En del av tre bataljons nedsträck infanteriregementet 65, cirka 100 man, måste fortfarande kvarlämnas i linjerna. Utöver denna styrka kommodestarkt det starkt decimerade två. Pionjärkompaniet och två pansarvärnskanoner servis. Kommendör ute i främsta linjen var jägarkapten E. Schönberg. För de tolv maskingevären svarade reservlöjtnant Å. Kronen. De utgjorde stommen i försvaret och hejdade med sin eld infanteriets anfall. Chef för hela avsnittet var major Hyverinen, som lugnt och utan att svikta fullgjorde sitt tunga värv ända till krigets slut. Till höger med flanken mot Kusijärvi låg 5. Kompaniet, Salminen i mitten 6. Kompaniet, Valle och till vänster med flanken mot Kylmejärvi 4. Kompaniet, Härö. Vid Kusijärvis nordöstra strand fanns avdelning Virima och längre bakåt omkring 2 km söder om Ukonvara såsom flanksäkring avdelning från Essen, till vänster på Rita Kukukula kompani Lipponen 3. Kompani snedstreck regimentet 27. En del av Ibatallion snedsträck infanteriregementet 27 låg norr om Kylmejärvi som överste löjtnant Mäkinemis reserv. Med Kuivu som utgångspunkt attackerade lätta kompaniet Volanen outtröttligt och järvt fiendens underhållsväg och höll i schack de fientliga skidlöparavdelningar som trängde in på denna flygel. Till den sistnämnda truppen fogades den 20,2 på kvällen kompani Nikkelä ur partigängarbataljon 5. Tidigt på morgonen den 20,2 anföll fienden, understödd av fem stridsvagnar. Våra två pansarvärnskanoner, jämte deras tappra service förintades. Det hotfulla läget räddades av pionjärernas kallblodighet. I det ursinniga kul och granatregnet, omgivna av fiender, sprängde de bron över Kusiyoki och satte vid behov ut minor i vagnarnas väg. På flera punkter av fronten utvecklades striden till ett våldsamt handgemäng. Trycket var hårdast i landsvägens riktning. Fienden lyckades även ånyo reparera den skadade bron. Till följd av det kritiska läget underställde jag kapten Salon bataljon, minus ett kompani, överste löjtnant Mäkenjemi. Det var tidigt i gryningen den 21,2 framme i kärlkärnan. Till den fogades ett snedstreck avdelta bataljon 12 under reservlöjtnant Hankyo, som lösgjorts från Luella I fronten. I avsikt att göra ett motanfall hade överste löjtnant Mäkiniemi redan dessförinnan på order av mig koncentrerat en bataljon med bataljon Mis som stomme. Till den hörde kompanierna Lipponan, Kärkas och Sainio. På natten till den 21,2 satte sig kapten Lasila på bägge sidor om Kusiyuki i rörelse från Kylmejärvi och nådde med sin huvudstyrka närheten av landsvägen. Anfallet hjälpte dock inte nämnvärt upp situationen. Den våldsamma anstormningen mot Ritakutukula, som här ovan skildrats, hejdade angreppet. Efter klockan 12 fortsatte artillerielden häftigt. Fiendens infanteri trängde i dess skydd fram till våra ställningar och bet sig fast i terrängen genom att gräva ned sig. På en del håll uppstod då smärre inbrytningar, vilka dock reglerades redan under natten. Morgonen den 22,2 var jämförelsevis lugn, varemot fiendens artilleri sköt under hela eftermiddagen. Också granatkastarelden var synnerligen intensiv. Grävandet fortsattes i fiendens främsta linje, vilken flerstädes befann sig på endast en handra håll från våra egna ställningar. På en kulle norr om landsvägen låg fienden alldeles inför våra ögon. Denna kulle utgjorde en viktig nyckelposition i linjen. Från den behärskade man den framförliggande terrängen ända fram till kusijärvis strand. I frontens riktning var skjutfältet tämligen begränsat sedan försvaret hade flyttats från den egentliga ålinjen västerut till Kilpelämo. Denna kulle kallade vi den mystiska kullen med det gula huset, efter ett gult hus som stod på den. Medan huset ännu låg bakom våra ställningar, tyckte sig de trötta männen både höra och se fiender röra sig där nattetid. Dessa spökerier upphörde först sedan det mystiska huset antänts av artillerielden och brunnit ned. Denna dag gjorde löjtnant Volanens lätta kompani en räd till fiendens underhållsväg öster om Rihivara och nedgjorde där en hel fältvakt. Det observerades att vägen var väl säkrad. Längs vägen fanns det vaktkorsur på 150 meters avstånd från varandra. Denna vår orädda trupp anföll sedermera flera gånger ända till krigets slut fientliga kolonner och ensamma bilar och åstadkom stor skada. Den 23,2 fortsatte striden med häftighet. På aftonen gick tre bataljons nedsträck infanteriregementet 65 i ställning. Jägarmajor Kava var nu kommendör. Flanksäkringen var densamma som tidigare. Lätta avdelningen från Essen ställde dessutom ut en fältvakt ungefär mitt på Kusijärvis södra strand. Vid sjöns nordvästra ända befann sig Pluton -Birola. Två bataljons nedsträck Infanteriregementet 65 återvände till löjtövara för att fortsätta befästningsarbetena. Dessa kompaniers förlustsiffra var under några dagar högre än de föregående månaderna sammanlagt. Följande dag var sällsamt fridfull vid Kuziuki. Fienden rörde sig icke. Artilleriet hade tystnat och till och med flygplanen voro försvunna. Det lyckades major Kava att skjuta sin ställning på, Mysteriekullen, en smula framåt, så att skjutfältet förbättrades i frontens riktning. Skjutgroparna fördjupades och för maskineldvapnen byggdes splitterskydd där sådana ännu saknades. Med pionjärernas hjälp gjordes en del av korsurna bombsäkra. Egentliga skyttegravar saknades dock vid kuziuki. Arbetskraften räckte inte till för ett sådant arbete, när männen samtidigt måste hålla eldlinjen bemannad. I skydd av enkla snövallar kröp man från Korsuna till skjutgroparna. På den lugna dagen följde en orolig natt. Fiendens artilleri som på dagen till följd av snöyra lidit brist på ammunition, sköt nu oavbrutet. Beskjutningen fortgick ända till långt in på dagen, då infanteriet gick till anfall på vår högra flygel. Fronten trycktes åter en bit bakåt. Fienden anföll även längs Kylmejärvis södra strand, där den gjorde terrängvinster. Vår egen vänstra flygel måste böjas bakåt varför frontlinjen förlängdes. Kompani Vinkvist, som vid kusyuki härdats i många hårda duster, fick nu lov att försvaga sitt manskap på denna flygel. Särskilt svag blev på höger sida fogen till kompani PIRRÖ. Den 26,2 fortsatte den våldsamma striden. Bomb och jaktplanen attackerade i täta svärmar våra trupper. Den fordoms- så ståtliga kronoskogen på Kilpelä må hade småningom fått ett hemskt utseende. Det fanns inte ett enda träd kvar, endast korta stumpar. De avskjutna och sargade stammarna täckte marken och hindrade all rörelse. I detta helvete höll man dock stånd. På frontens högra flygel hade fienden redan föregående dag varit aktiv. Genom att företaga en vid rörelse hade en fientlig skidlöparavdelning avancerat nästan tre kilometer från Losso, där våra egna säkringsavdelningar hejdade dem. Denna dag anfölls även von Essens fältvakt vid Kusijärvis södra strand och tvingades att draga sig västerut. För att fördriva fienden utsändes två plutoner, vilka avancerade längs Kusijärvis södra strand ända fram till den sydöstra ändan. Nu uppenbarade sig emellertid en ny, med maskingevär utrustad motståndare, som drev plutonerna i strandens riktning omkring 3 kilometer bakåt. Därifrån avlägsnade sig ryssarna nästa natt. För att skapa ett effektivare skydd för kusijar vid linjens högra flygel, beslöt jag förflytta avdelning från Essen, vilken nu omfattade såväl ett gevärskompani som ett lätt kompani till kusiär terrängen och underställa avdelningen överstelöjtnant Mäkiniemi. Förflyttningen ägde rum följande dag. Avdelningen ställde ut en stark fältvakt istället för den gamla på strandens mitt, medan huvudstyrkan förladdes till sjöns nordvästra ända, Kailolanpi. Följande dag, den 27 februari, var åter jämförelsevis lugn. Artilleriets eld var regelbunden. Men svag. Flygplanen ansatte inte eldlinjen. På dagen iakttogs rörelse på Kusijärvis norra strand. En hästkolon, som rörde sig i sydöstlig riktning, kunde tydligt skönjas. Måhända var det fråga om en ny exkursion till Sannajärvi eller Losso. En patrull sändes ut för att taga reda på saken. Jag uppmanade löjtnant Mäkiniemi att fortfarande hålla ungefär två plutoner i trakten av vid sydöstra ända och sålunda hindra trafiken runt sjön. Fienden rörde sig även på vänstra flygeln. Det konstaterades att ryssarna byggt en stödjepunkt mitt i ödemarken, öster om fältvakten i Kivu. Denna dag gav fienden med högtalare sin första propagandautsändning för våra trupper. Programmen upprepades sedan varje dag och innehöll musik och tal. De hade en enbart underhållande inverkan på männen och vore välkomna också därför att artilleriet tystnade medan de pågingo. Den 28,2 var allting åter lugnt. Våra patruller konstaterade att fienden gått i ställning sydost om Kusijärvi och att därifrån löpte en befäst linje österut ända fram till gränsen. Alla försök att bryta igen om denna linje hejdades med eld. Den sista februari grydde klar och kall. Redan klockan 5.30 inleddes artillerielden mot fältvaktens ställningar i Kylme och efter klockan 7 gick infanteriet till anfall längs Kylmejärvis södra strand. En mindre avdelning försökte rycka fram även norr om sjön. Striden pågick hela dagen en gång lyckades det fienden att tränga in i våra ställningar på sjöns södra sida, men på eftermiddagen kastades ryssarna tillbaka. På högra flygeln hade von Essens fältvakt på morgonen retirerat omkring en kilometer västerut från Kusijärvi strand. Detta var en tung motgång för oss. På den egentliga Kusijurs linjen var dagen svårare än någonsin tidigare. Flera eldnästen och kommandokorser fick fullträffar. Telefonförbindelserna avbröt oss ständigt. Efter flera timmars artillerield anföll fienden på högra flygeln mellan landsvägen och sjön och trängde med oemotståndlig styrka vårt därliggande kompani, sju kompani, ungefär 500 meter bakåt. Också fältvakten i Viri vid sjöns nordvästra ända tvingades att retirera. Major Hyverinen sände Reserv rik Härö med tvenne plutoner, sammanlagt 21 man, från löjtövare till undsättning. Efter sega ansträngningar togs den förlorade terrängen på kvällen tillbaka. Dagen kostade dyrbart blod. Inemot 100 man, av vilka 20 stupade, avfördes från de redan glesnade leden. Nu och då fingo mina trupper ersättning. Men det var då nästan undantagslöst fråga om gamla, oskolade män, för vilka kriget i Kumo var allt för tungt. I kompanierna funnos numera endast få av de gamla, beprövade kämparna och varje dag krävde sin dyrbara tribut. Männens utmattning kan inte med ord beskrivas. Öronen hade gått i lås av granaternas krevader. Men dock höll truppen troget stånd intill döden. Liemannens mörka skugga föll över alla. På aftonen avstod kapten Lasilas bataljon två små plutoner, så att de värsta luckorna kunde fyllas. Från löjtövare flyttades några maskingevär framåt istället för de förstörda. Jägarmajor H. Kava som med utmärkelse sköt chefskapet över i linjen under några särskilt svåra dagar, ersatte nu kapten Lasila som kommendör för i bataljon Infanteriregementet 27. Kommendör för tre bataljon Infanteriregementet 65 och sålunda även chef för första linjen blev kapten Custillo. Natten till den 1 mars var ännu jämförelsevis lugn, den föregående dagens inbrytningar korrigerades till största delen. Endast vid Kylmejärvis strand hade fienden vunnit terräng, vilken vi trots alla försök inte förmådde taga tillbaka. Vid sjutiden började en helvetisk artilleri och granatkastareld. För varje timme blev den allt intensivare. Det var omöjligt att urskilja de enskilda detonationerna. Den fientliga elden uppskattades till 100 skott i minuten sammans koncentrerades på en 300 meter smal remsa av fronten på ömse sidor om vägen. Vid 14-tiden upphörde elden, varpå infanteriet gick till anfall. Trycket var hårdast i landsvägens riktning, där sju. Kompani låg i ställning. Här hade artillerielden åstadkommit stor förödelse. Två maskingevärsnästen hade rasat samman. Endast några får man funnos kvar. Vågen svepte över Mysteriekullen och det sönderskjutna området på landsvägens södra sida. Pansarvärnskanonen, som förlorade nästan hela sin service, togs av fienden. Chefen, den tappre reservfenrik Viro, stupade vid sin kanon. Den oförskräckte plutonchef en vid Maskingevärskompaniet, reservfenrik Norri, gav likaledes sitt liv då han med en maskinpistol försökte hindra fienden att taga hans maskingevär. Fronten trycktes in kanske 300 meter, men brust inte. Också på andra stället sviktade försvaret allvarligt, men som genom ett underhöll dock. Med vänne plutoner gjorde nu löjtnant Kronen ett motanfall på Kylmejärvis södra strand. Han lyckades hejda fiendens kil, som redan trängt in ganska djupt och kastade den med ett ettrigt anfall också delvis tillbaka. I denna strid förde fienden fram pansarslädar, vilka såsom bröstvärn skötos framför männen. Inbrytningen till höger hotade allvarsamast mastfronten. För att korrigera den samlade major Hyverinen allt som kunde lösgöras vid Löjtövara till en anfallsgrupp under jägarkapten Schönbergs ledning, den omfattade delar ur två bataljons nedsträck 6-5, S olika kompanier samt två plutoner, vilka leddes av löjtnant Hirvonen. Sjönberg gick oförväget löst på fienden och lyckades någorlunda återställa den ursprungliga linjen. De förlorade maskingevären tog oss tillbaka. Då kvällen kom anföll fienden Ånio, men utan resultat. På natten förstärktes försvaret med nya trupper. Kapten Salomis bataljon drogs i sin helhet från kärnkärnan till lika likaså kompani Tamivori, vilket stått till kapten Airimos förfogande. Reserv Hankyos kompani, ett snedsträck avdelta bataljon 12, som sorterat under bataljonen, sändes till Kuziuki istället för den hårt prövade 7. Kompani snedsträck Infanterregementet 65. Kompaniet fördrev efter sega försök fienden från Mysteriekullen och stannade i ställningarna omedelbart norr om landsvägen. Den på dagen förlorade kanonen togs tillbaka. På högra flygeln förblev Kompani Herre 4, Kompani snedsträck Infanterregementet 65, förstärkt med löjtnant Hirvonens avdelning och en pionjär Pluton. För Tammenma. Fiendens artilleri besköt hela natten ställningarna vid Kusuyuki och Kylmejärvi. Vid åtta tiden den 2,3 började infanteriet pressa på mellan Kusejärvi och landsvägen, där terrängen utgörs av låglänt sumpmark. Ryssarna trängde envist på mot vår högra flygel och nådde delvis den OS, som löper i riktning öst-väst mellan Kuzijärvi och Löytöjärvi. Till denna utsatta punkt sändes till en början från löjtövare ett maskingevär och ett par grupper, senare på kvällen en hel Pluton U6. Kompaniet. Till höger försökte avdelning från SN söderut rensa terrängen mellan Kusijärvi och Kajlolanpi där fienden hade bitit fast sig sedan fältvakten hade avlägsnat sig den 29,2 pansarvärnskanonen förlorades åter sedan dess servis med undantag för man antingen sårats eller stupat. På kvällen tog vårt infanteri tillbaka kanonen. På vänstra flygen anföll Oreserfänrikarna Salminen och kärkes med sina plutoner på morgonen på Kylmejerdis södra strand och försökte tvinga fiendens anfallskil bakåt. Anfallet, som understöddes av våra granatkastare, fick en god början. Fienden retirerade några hundra meter österut till sina under de föregående dagarna i iordningställda ställningar, vilka till och med hade försätts med täckta maskingevärsnästen. Vi förlorade linjen, 3,3. Söndagen den 3,3 grydde under lugn. Under de tidigaste morgontimmarna såg det ut som om männen för en gongs skull finge andas ut en smula efter de veckolånga, oavbrutna avvärjningsstriderna. Något efter klockan tio bröt stillheten. En fruktansvärd artilleri och granatkastareld inleddes dess like hade trupperna ännu aldrig prövat. Med små avbrott ökades infanteriets tryck. Ryssarna hade nu funnit vår linjes svaga punkt Fogen mellan åtta och nio. Kompaniet, vilken våra maskingevär inte förmådde beskjuta effektivt. Moten sattes nu huvudanfallet in och cirka klockan tolv och 30 bröt detta frontavsnitt samman. Major Hyverinen sände omedelbart en Pluton och två maskingevär under Reserv Fenrik Tamivoris ledning till undsättning, men situationen kunde inte längre räddas. Kapten Custio gav order om reträtt till löjtövare. Då hade fienden redan hunnit förbi den bakom, Mysteriekullen, belägna Kommando Samtidigt anföll fienden på vår högra flygel och gjorde ett försök att inringa våra trupper. Löjtnant von Essen fick nu order att anfalla från Kailolanpi i denna fiendes flank. Med sina huvudstyrkor ryckte han fram via sjöpasset, mellan Kusijärvi och Kailulampi och förintade en fientlig avdelning vid Kusijärvis nordvästra ända. Våra trupper hade emellertid redan retirerat till löjtövara och från Essens avdelning var inte i stånd att ensam hejda fienden. I enlighet med emottagen order förflyttade sig avdelningen söder om löjtövara för att där säkra vår Löjtövara-linjes högra flank. Efter genombrottet beordrade överstelöjtnant löjtnant Salon Mis, bataljon att skyndsamt förflytta sig. Från Silmelampi till Löjtövara. Med hjälp av denna och kompani Valle, 6 kompani snedstreck infanteriregementet 65, som redan tidigare befann sig i Löjtövara, ordnade major Hyvörinen Löjtövaras försvar. Reträtten försiggick i god ordning. Såväl officerare som manskap ådagalade stort hjältemod då de endast meter för meter veko från sina ställningar. På vänstra flygeln en löjtnant Kronan med sina maskingevär samt reservfänrikarna Vinkvist, Pirka och Tomala med spillrorna av sina plutoner ännu länge i ställningarna. De åstadkomma stor skada med sin flankkeld, bland de förbi strömmande fienderna. I centen kämpade Kompani Hankyo med tapperhet under stora förluster. I linjen hade gått förlorad, men den hade fyllt sin uppgift. I skyddet av den hade vi hunnit bygga ut en försvarslinje vid Löytövara, som motstod fiendens samtliga anfall till krigets slut. Den sargade mån Vid Chilpelä, som var valplatsen för dessa strider, förtäljer på ett skrämmande sätt för kommande släkten om den finska soldatens tapperhet i vårt tunga vinterkrig. Händelserna på andra frontavsnitt. Reuka erövras. Kartbild 4. Medan de hårda försvarsstrider som ovan skildrats på Gingot fortsattes med alla tillbud stående krafter förintandet av olika inringade fientliga styrkor. Sedan skidlöparbrigaden eliminerats hade jag i första hand tänkt inrikta vår anfallsverksamhet mot Reuka och Losso. Det gällde för oss att få rörelsefrihet bakåt för den händelse att försvaret av ställningarna i Kusuyuki Löjtövara inte skulle hålla i längden. Med tanke på erövringen av dessa korsområden återförenades med kapten Airimos bataljon de delar av den vilka under på skidlöparbrigaden opererat i Kesseli och Löytövara. För denna uppgift erhöll han två plutoner av kapten Sivonen, med reservlöjtnant Halo som chef, en granatkastare, fänrikletinen, Letinen, samt en direktskjutande kanon, vars verksamhet leddes av löjtnant Kusella. Förberedelserna koncentrerades först på erövringen av korsområdet i Reuka. Redan från den 20,2 hade vårt enda habitsbatteri beskjutit fiendens korsor, men eftersom området var synnerligen begränsat, ansåg man följande dag det vara bäst att med handkraft raga en fältkanon i ställning för beskjutning med direkt inriktning. Det egentliga anfallet började utan artilleriförberedelse den 25,2 i gryningen. På natten hade våra säkringsstyrkor, som vanligt nu, och då avfyrat ett skott. Granatkastaren hade likaså uppehållit en svag eld. Anfallet leddes av reservlöjtnant Seger Stråle med reservlöjtnant Björklund som medhjälpare. Trupperna hade i skydd av mörkret så tyst som möjligt gått i anfallsberedskapsställningarna. Kanonen och granatkastaren hade man inriktat mot de två största korsurna. Fyra maskingevär stod då beredda att skjuta. Anfallet sattes in västerifrån. Två stötgrupper, med några pionjärer i bägge, ryckte fram norr om vägen mot korsurna på denna sida. Bakom följde en gevärspluton, färdig att ingripa. Reservlöjtnant Halo, nio, kompani Snedsträck infanteriregementet 27, avancerade med sina två Plutoner till terrängen mellan Reuka och Losso för att hindra försvararen att retirera eller hjälpstyrkor styrkor att anlända från Losso. Stötgrupperna på fram i snön. Fiendens vaktposter måste dock ha hört någonting misstänkligt, eftersom deras snabbelsgevär inom kort fyrade av en salva. Våra män läto sig inte skrämmas av den, utan det långsamma krypandet fortsattes ända fram till den första korsen. En bunt laddning flög mot korsen. Också granatkastaren och kanonen öppnade nu sin planerade eld mot de bakre nästerna. Ett obeskrivligt oväsen uppstod. Ur korsurna strömmade barfota fiender, vilka försökte taga till flykten, men maskinpistolerna fungerade väl i Zodankylagossarnas vana händer. Nya buntladdningar fälldes ner genom korsurnas RÖKFONG och inom kort och fyra korsur i vårt våld. Endast en jättelik korsurn lång och stark stockförskansning höll alltjämt stånd. Den var indelad i flera avdelningar medelst mellanväggar. Men trots att fältkanonen hade skjutit in talrika granater och ytterväggen utgjorde ett enda gapande hål, var nästet dock vid liv. Först sedan några järvakarar karar klivit upp på taket och genom rökfånget droppat ner brännflaskor, rökburkar och buntladdningar lämnade fienden sitt ide. Ryssarna försökte ännu under skyddet av en rökridå rädda sig över till Losso, men vägen var spärrad. De stupade fienderna voro 174 till antalet. Krigsbytet var rikligt, fem maskingevär, 20 snabbelsgevär 23 automatgevär, 2 maskinpistoler, 2 granatkastare, 125 gevär, 2 stridsvagnar, 4 bilar, 2 fältkök, med mera. Tack vare de goda förberedelserna vore våra egna förluster obetydliga. Den vackra segern vid Reuka utgjorde ett välkommet glädjeämne för mina trupper under detta redan så tunga skede av kriget. Ett försök att erövra Loso. Försöket att erövra Losomotin inleddes med ett anfall vid femtiden, den 27,2 fientliga avdelningar rörde sig emellertid på södra flygeln och kapten Erimus bataljon var utmattad. Därför insatte han i striden egentligen endast avdelning Halo, som han erhållit av kapten Sivonen samt en direkt skjutande kanon, vilken sköttes av reserv Kivari. Löjtnant Halo anföll västerifrån på landsvägens norra sida. Kanonen lyckades genast i början förstöra ett par stora korsur, vilka höjde sig över marken. Genom att hurtigt rycka fram, nådde infanteriet lyckligt de närmaste korsurna. Med maskinpistoler och handgranater började man erövra dem. I spetsen för sina män gick den järvschefen, löjtnant Halo, vars päls flera gånger genomborrades av kulor. Med en god portion tur klarade sig Emile Tidmannen. Vid aftonens inbrott hade tolv olika slags korsur förstörts. Kompaniet stod nu uppe på åsen framför gårdsgläntan vid Losso. Trots snöjran ansatte fientliga jaktplan våra trupper. På kvällen lät överste överstelöjtnant Mackinney förflytta en pansarvärnskanon från Löjtövara till Losso. De återstående korsurna låg nämligen nedanför sluttningen, så att fältkanonen i längre kunde beskjuta dem. Under de närmaste dagarna fortsattes anfallet. Löjtnant Halo trängde segt framåt och erövrade den 28,23 nya korsur. Framryckningen var svår och krävde tunga offer. Ehuru kröp kröpo framåt i snön, kommo de på slutningen inom SYNHLL för fienden och många stupade med genomborrat huvud. Ännu den 2 mars gjordes ett hårt anfall med hjälp av nya krafter. Bland annat var serf Tammivoris Tamivoris härdade kompani ur Kapten Salonis bataljon med i detta angrepp. De fientliga jaktplanen attackerade ursinnigt strupperna. Lossos försvarare låg och skyddade av flera lager stock, medan våra män befunnade sig på öppna fältet. Denna dag stupade bland andra reservlöjtnant Hyvönen för jaktplanens eld. Vår gevärseld fällde å sin sida ett bomb och ett jaktplan. Trupperna gjorde sitt yttersta, Halos och Tamivoris härdade hjältar, lika så de andra avdelningar som denna dag voro i elden, Berimas, Järvinens, Johan Antning, Jon Hems, Anjälvas och Alopeus beprövade Plutoner. Så betydelsefull erövringen av Lusso än hade varit, tvingade vårt kritiska läge i öster oss att tills vidare avstå från fullföljandet av detta företag. Korsområdet hade nu krympt så samman att det var lätt att isolera det. Tillförseln från luften blev synnerligen svår för fienden, då förnödenheterna allmänhet föllo i våra gossars händer. Motin vid Kannas. Då fiendens starka skidlöparavdelningar på landsvägens södra sida samt Olins skidlöparbrigad i Kesseli och Vetko visade sig, blev vi tvungna att avbryta den redan lovande erövringen av Motin vid Kannas. Den 17,2 fick kapten Sivonen åter tillbaka sin bataljon men redan samma dag sände största delen att hjälpa kapten Airimo att förinta de fientliga avdelningar som överraskande hade visat sig vid ukombara. Reservleutnant G, Halos kompani deltog i striderna vid Reuka och Losso och råkade därifrån direkt till den våldsamma brandhärden vid Löjtövara. Bataljon Hakanen hade efter skidlöparbrigadens undergång efterträtt bataljon Lasila i belägringen av Lulati varför nu endast en del av Kapten Sivonens bataljon bevakade Motin vid Kannas? Det hade konstaterats att vid Kannas fanns en stor på och ett trängkompani och till skydd för dessa två gevärskompanier. Vidare fanns där artilleri, men dess ammunition började tryta. Vid en tidpunkt såg det ut som om ryssarna ämnade bryta sig ut åt öster. Den 21,2 rörde de nämligen på sig i samtliga östliga förläggningar i Cannas, Reuka och Losso. Männen hade ränsel på ryggen och skidor på axeln. Bevakningen skärptes, men ingenting inträffade. Till följd av områdets begränsning förorsakade tillförseln genom luften fienden stora svårigheter. Den 26,2 samlade kapten Sivonens män ihop omkring 10 000 gevärspatroner. I deras händer föll även en värdefull fallskärm, med vilken ryssarna hade försökt sända anodbatterier till de belägrade. En likadan togs även i Loso. Nattetid fördes här, liksom omkring de andra inringade områdena, ett livligt brödkrig. Våra patruller försökte i tävlan med fiendens hämta i ingen mans land socker, smör, kaffe, konserv, bröd och andra förpackningar. De utgjorde en ringa kompensation för de lidanden som flygplanen förde med sig. Den 28,2 fick kapten Sivonen till sitt förfogande en fältkanon och en habits, båda avsedda för beskjutning med direkt inriktning. I skydd av mörkret fördes de i ställning nordväst om Kannas gård. Under de följande dagarna besköt oss nu Korsuna. Mången av dem förstördes under rätt stockar, stenar och jord flög högt upp i luften. En stridsvagn, vilken grävts ned i jorden, sköts i brand och en fientlig direkt skjutande kanon fick en fullträff. Denna händelse var för övrigt fylld av spänning. Vår egen kanon hade i omkring en timmes tid riktat sin förintande eld mot Korsuna, då plötsligt en habits hördes öppna eld och en granat klöv i tu en tall ovanför vår egen pjäs. Våra artillerister riktade snabbt in sin kanon mot detta farliga mål och så började en spännande duell. Den fientliga kanonen, som var väl skyddad, hann avfyra sex skott innan den krossades av en fullträff. Distansen var endast 200 meter. Beskjutningen leddes kallblodigt av den unge reserfen Riksalan, Salan, vilken dock en av de närmaste dagarna stupade för jaktplanselden. Ryssarna och nu kanonerna med miniatyrkastare och maskingevär, varvid de använde sig av pansarprojektiler. Skyddsplåten fick flera hål, vilket minskade männens trygghet. Den 5 mars förladdes en tredje kanon till Saari, varifrån man tydligt kunde se flera korsor. Också nu angrep på fiendens jaktplan ilsket våra kanoner och tvingade dem ofta att avbryta sin verksamhet. Med artillerieldens hjälp hoppades man mjuka upp försvararna, så att erövringen av Cannas kunde verkställas med de små krafter som stod då till buds. Kapten Sivonen som redan tidigare hade två svaga kompanier, fick som förstärkning två av von Essens plutoner, Heila och Herva, samt ett kompani på cirka 50 man ur avdelta bataljon 14. På aftonen den 6,3 anföll kapten Sivonen från öster och nordost med 5. Och 6, kompani snedsträck infanterregementet 27 i första linjen. Genom att ljudlöst rycka fram hoppades man oförmärkt kunna attackera fienden. Detta lyckades ej. Då första linjen kommit på ungefär 50 meters avstånd från fiendens ställningar öppnades emot en, en våldsam eld från talrika maskin och snabbelsevär. Man fick lov att taga beteckning på den öppna drivan, där fiendens kulkärvar ilsket skur och djupa fåror tunt omkring männen. Efter några timmars eldstrid drog kapten Sivonen tillbaka kompanierna. Trots att artilleriet under de föregående dagarna förstört många korsur, hade fienden fortfarande tillfyllest med vapen och skyddade hästen för att vara i stånd att hejda alla anfallsförsök. I detta anfall stupade den Raske och järve Plutonchefen Sergiant Matti Kusisto, den finske reservunderofficerens oförliknliga förebild, Mannen som i det inledande skedet av striderna i Kannas förde sin Pluton som den första över strömmen vid Niska. De direkt skjutande kanonerna fortsatte nästa dag sitt arbete. Lägets utveckling i öster och den skriande bristen på ammunition tvingade oss att avbryta anfallet. Bataljon Sivonen flyttade till Löjtövara. För att bevaka motin vid Kannas avdelades tre bataljon nedsträck infanteriregementet 65, som burit den tyngsta bördan vid Kusiyuki och nu smultit samman till omkring 100 man. Stormottin Illulati. Den 17,2 återvände major Hakanen med sin bataljon från striderna mot skidlöparbrigaden. Därefter hade överste löjtnant Ruotsalo till sin disposition omkring Stormottin vid Lulati tre bataljoner, avdelta bataljon 12, avdelta bataljon 14 och i bataljon snedstreck infanteriregementet 65. Anfallsförsöken hade avstannat för en tid. Endast artilleriet, i till fältartilleriregementet 9, fortsatte att mjuka upp motin så långt den knappa ammunitionen tillät det. Sektionen hade därför grupperats på nytt, så att den i sin helhet var i stånd att beskjuta Lulati samtidigt som en del vid behov kunde belägga Sivacka och Rasti med eld. Lägets utveckling vid Kusuyuki tvingade oss dock att en 20,2 föreflytta ett batteri till detta avsnitt. Det lätta fältartilleriet förmådde inte förstöra de täckta nästerna. Därför transporterades den 21,1 kapten Lalayainens batteri, avdelta batteri 4, som hittills understött överste löjtnant Wukos grupp, till Lulati för att där fungera såsom direkt skjutande artilleri. Resultaten syntes inom kort. Redan under den första dagens lopp förstördes fyra korsur. Den 25,2 beordrade jag löjtnant Rotsalo att erövra den så kallad stabskullen, vilken befann sig vid fogen mellan bataljonerna Hakanen och Murol. löjtnant Rotsalo gav uppdraget åt major Hakanen, som till sin disposition erhöll två plutoner ur bataljon Murol, avdelta bataljon 14, och en pluton ur bataljon Karinemi, avdelta bataljon 12. Anfallet utfördes av ett förstärkt kompani under reservlöjtnant Tamisalos ledning. Under natten sköt artilleriet störningseld över anfallsterrängen samt omedelbart före anfallet mot själva inbrytningspunkten. Mot den riktade även major Hakanens och kapten Murulés samtliga granatkastare sin eld. De direkt skjutande kanonerna hade redan under de föregående dagarna förstört en del korsur och besköt och nu sedan anfallet börjat inbrytningspunktens båda sidor. Två maskingevärsplutoner stod då färdiga att skänka infanteriet sitt stöd. Anfallet sattes in den 25,2 klockan 5.00. I första linjen befann sig fyra plutoner uppdelade i tvenne stridsgrupper under ledning av reservlöjtnant Hortling och reservfänrik Nummi. Utan att fienden märkte något kom man på ett avstånd av omkring 150 meter från korsuna. Då öppnade ryssarna en kraftig eld. Under eldstrid lyckades första linjen avancera ytterligare cirka 100 meter. Hittills hade månen varit dold bakom ett tunt molnskikt, som nu emellertid inte glesna och inom kort upplyste slagfältet av klart månljus. Trupperna försökte skydda sig bakom en rökridå, men vinden var ogynnsam. Då solen gick upp ökades våra egna förluster. Av de duktiga Plutoncheferna stupade Reserv numminen Numinen och Sergeant Pakarinen, medan reservlöjtnant Hortling och Sergeant Varning sårades. Under dessa omständigheter avbröt Major Hakan en på eftermiddagen anfallet för vars framgångsrika fortsättande förutsättningarna saknades. Följande dag fortsatte de direkt skjutande kanonerna att förstöra korsurna. När aftonen bröt in hade sju korsur sprängts sönder och tre fientliga kanoner nedtystats. Utan hänsyn till jaktplanen, vilka utan uppehåll från morgonen till aftonen dök och ner på våra trupper och särskilt ansatte kanonerna och granatkastarna, fortsattes beskjutningen nästa dag då tio korser förstördes. löjtnant Rotsalo hade koncentrerat en ny anfallsgrupp, till vilken hörde delar av alla tre bataljonerna vid Lulati. Chef var löjtnant Sainio. Anfallet skulle denna gång riktas mot stormotins södra sida. Det skulle börja den 27,2 klockan 17 och 30. Krypande i snön försökte man närma sig fiendens ställningar. En mördande eld från maskingevär och direkt skjutande kanoner mötte de våra. Till och med en stridsvagn körde till platsen. Den fick en träff, men dess kanon fungerade fortfarande. Hela natten pågick anfallet. Endast ställvis lyckades man komma framåt. Sedan det blivit uppenbart att ett fortsatt anfall under den ljusa tiden endast skulle ha ökat de redan ganska ansenliga förlusterna hos trupperna klockan 5.30 tillbaka till utgångsställningarna. I denna nattliga strid stupade bland andra de hurtiga plutoncheferna Reserve Västman och hemmelinen Avdelta Bataljon 12. Luela Emotin hade visat sig vara utomordentligt seg. Det var därför uppenbart att endast ett väl förberett koncentrerat anfall efter stark artilleriförberedelse hade utsikter att lyckas. Jag sände därför den 28,2 minuter stabschef Kapten A, Martinen och artillerikommendören Kapten E, Hirva för att noggrant rekognosera anfallsterrängen. På deras framställning koncentrerades artilleriets och granatkastarnas eldförberedelse till den så kallade stabskullen, för vars erövring enligt spaningen de bästa möjligheterna förelågo. Denna 4-5 meter höga höjd, som mätte endast 150 meter på djupet, var belägen mitt i fiende motin på Lulatnings Redan dess erövring skulle i bästa fall spränga hela motin. El varje händelse skulle den skära motin i två och försvåra de belägrades läge. Så som ovan skildrats hade man redan den 25,2 gjort ett försök att taga kullen. Kapten Hirva uppgjorde för artilleriet ett allmänt eldschema som sedan i detalj kompletterades av kommandören för IIS snedstreck fältartilleriregementet 9, kapten M. Leve, samt chef en för avdelta batteri 4, kapten Lalajainen. I artilleriförberedelsen deltog och från täckta ställningar IIS snedstreck fältartilleriregementet 9, minus ett batteri, och 14 granatkastare samt från ställningar för direkt skjutning fem fältkanoner och två pansarvärnskanoner. Den 29,2 gav jag anfallsorden åt major Hakanen, som samma dag är mottagit befälet av löjtnant Rotsalo. Den sistnämnda hade beviljats permission av trängande skäl. Enligt orden skulle stabskullen erövras natten till den 3 mars. Fyra direkt kanoner skulle inleda sin förstörelseverksamhet den 1,3 på morgonen. Nästa morgon skulle ytterligare tre kanoner och 14 granatkastare ansluta sig till dem samt på eftermiddagen i snedsträck fältartilleriregementet 9. Klockan 18.19 skulle störningselden förändras till eldförberedelse med samtliga vapen. Sedan anfallet klockan 19.15 och 15 hade börjat skulle artilleriet och granatkastarna i det inledande skedet skjuta beledsagande eld, för att senare förflytta elden mot flankerna. Olika slags projektiler hade reserverats till ett antal av 4500 stycken. För anfallet koncentrerades en avsevärd anfallsgrupp omfattande fyra starka kompanier och ett maskingevärskompani. Envar av bataljonerna omkring Lulati hade ställt upp ett kompani och därtill avstod löjtnant Vukko ytterligare ett. Den detaljerade anfallsplanen hade utarbetats av major Hakanens adjoint, kapten och korhonen, som även ledde anfallet i främsta linjen. I första linjen anföll och kompanierna Sainio, avdelta bataljon 12, Ranken, Infanteriregementet 25 och Ipatti, avdelta bataljon 14. I reserv låg kompani Tammisalo i bataljons nedsträck infanteriregementet 65. Med varje kompani i första linjen följde två maskingevär, medan återstoden utgjorde eldstöd i flankerna. Artilleriförberedelsen förlöpte planenligt. För Kummoförhållanden var den enastående. I aftonskymningen såg hela stabskullen ut som ett enda eldhav. Elden upphörde precis klockan 19 och 15, då infanteriet gick till anfall. Främsta linjens kompanier och kom ganska lätt in i fiendens ställningar, medan upprullningen av dem förorsakade stora svårigheter. Major Hakanen lät därför reservlöjtnant Tamisalos reservkompani vid pass klockan 23 ansluta sig till anfallet på vänstra flygeln. Upprullningen kom igång, om en långsamt. Men i det djupa bältet av Korsur, där det fanns nästen i alla riktningar, stannade rörelsen snart av och utvecklade sig till eldstrid. Det syntes redan hopplöst att nå ett avgörande, då kapten Korhonen, som förflyttat sig omedelbart ut i stridslinjen, fick fart på anfallet. Fienden började nu söka sig såväl österut som till Korsområdet i Lulati, då morgonen grydde var stabskullen i vår hand. Efter den hårda artillerielden och den våldsamma kampen erbjöd backen en ruskig syn. Av den ståtliga skogen återstod endast några splittrade stammar. Det vita snötäcket var borta och i dess ställe låg den svarta jorden gropig och söndertrasad av granater. De sönderskjutna korsurna och skyttegravarna vore fyllda av lik. Omkring 80 stupade fiender räknades samman. 60 fångar togos. Största delen av fienderna, cirka 200, hade lyckats förena sig med lörlatning och den östra motins försvarare. Krigsbytet var ansenligt, bland annat togs en 122 mm habits jämte ammunition. Denna kanon användes omedelbart av oss för skjutning med direkt inriktning. Fienden fick känna på hur egna hundar kunde bita. Också på vår sida krävde striden tunga offer. Bland de stupade fanns den tappre reservleutnant Sainio, som senast hade fungerat som avdelta bataljon 12, S-kommendör, samt den unge, ivrige Reserv Matila och många annan tapper kämpe därtill. Erövringen av stabskullen tar en vacker seger, som skänkte trupperna nytt mod och ny tro. Den öppnade även alldeles nya möjligheter att slutligt kväsa lulatning försvarare. Omedelbart på aftonen den 3,3 fortsattes anfallet med Östmotin som mål. Jag hade ur överste löjtnant WUKs grupp lösgjort ytterligare ett kompani under reserv Olila och, och ställt det till major Hakanens förfogande. I övrigt var det samma trupper, vilka in till utmattning kämpat under det förflutna dygnet. Endast kompanicheferna voro nya, sedan de tidigare antingen stupats eller sårats. Kvar var endast reservfänrikranken, som också han stupade i de närmaste dagarnas närstrider. Nya kompanichefer voro Reserv är ÖNKKÖ, Ön Hutanen och Urponen. Såsom kommendör för avdelta bataljon 12 tillträde Kapten K. Kahila den 2,3 och så som kommendör för i bataljons nedsträck infanteriregementet 65 fungerade jägarmajor K. Kaila så länge major Hakanen var hela gruppens kommendör. På grund av ammunitionsbristen sköts ingen artilleriförberedelse. Vi vore tvungna att spara granaterna för erövringen av den västra huvudmotin. mot vilken anfallet hennest skulle riktas. Endast granatkastarna och några direkt skjutande kanoner mjukade upp motin före infanteriets anfall. Klockan 18 satte sig första linjen norrifrån i rörelse. Den leddes åter av kapten och korhonen. Ur sina täckta nästen öppnade fienden en mördande eld. Segt kämpande vunno kompanierna dock terräng och när morgonen grydde var den västra delen av östmotin cirka en tredjedel av hela motin i våra truppers våld. Samtidigt försökte huvudmotins försvarare att med understöd av artilleri bana sig väg västerut, där vår säkring vid denna tidpunkt var ytterst svag. Försöket avvärjdes med eld. Fienden i Clemetti gjorde å sin sida ett försök att västerifrån krossa vår kedja och förnyade sina attacker flera gånger under dagens lopp. Samtliga utbrytningsförsök slog oss blodigt tillbaka. Sannolikt hade den fientliga divisionens kommendör kallat trupper från Clemetti till stabens undsättning. För undvikande av förluster verkställdes erövringen av Östmotin i lugnt tempo. De direkt skjutande kanonerna fortsatte sin förintande verksamhet. Fienden försökte bryta sig ut åt öster och förlorade därvid den fjärde och femte omkring 200 man i stupade. Först den 7,3 började man slutligt erövra återstoden av Östmotin. Förberedelserna hade utförts med omsorg och för artilleriförberedelsen hade omkring 1500 granater reserverats. Också nu ledde kapten Korhonen eldlinjen efter artilleriförberedelse började anfallet i skymningen klockan 19 och 15. Framryckningen var även denna gång tung. Ehurman på flera ställen lyckades komma igenom den första korsuraden, krävde erövringen av korsurna den yttersta seghet och mod. När morgonen kom, såg det redan ut som om målet icke skulle nås. Männen vore fullkomligt slutkörda. Då lyckades Kapten Korhonen att halvt med tvång få Reserv Fänrik, Rön kompani att ännu en gång försöka gå framåt. Plutonerna kröp på i snön i riktning mot Korsuna, männen i kolon bakom varandra. Hela tiden grävdes snön undan så att männen vore och skyddade. Då nian kommit på 50 meters håll från Korsuna begynte man gräva nya fåror åt sidorna för att fronten skulle få bredd. Nu öppnades med samtliga maskinpistoler en häftig eld emot nästerna. Då fienden till följd av dess verkan trycktes ned för att söka skydd, störtade några man med buntladdningar fram till den närmaste korsen och nedgjorde dess försvarare. Sedan man en gång kommit in i ställningarna, var det lätt att fortsätta längs fiendens skyttegravar. Vid tio-tiden började de överlevande fienderna att bryta sig ut ur ställningarna till Sannejärvis is för att komma över till motsatta stranden, där avdelta bataljon 12. S-män tog och dem till fånga. Lyckligtvis hunno de inte observera hur fåtalig tillfångatagarnas trupp var. En stor del kom och över isen först på kvällen. I medan de fientliga jaktplanen på dagen ansatte de retirerande så att de blev tvungna att grava ner sig i snön. Våra luftvarnsmaskingevär i ned tvänne av dessa maskiner. Fångarnas antal uppgick till 150, bland dem fyra officerare, två politruker och en läkare. Omkring 230 ryssar hade stupat. Krigsbytet var betydande. 293 gevär, 6 maskingevär, 5 snabbelsgevär, elstridsvagn, 2 fältkanoner, en granatkastare, 23 telefoner, patroner, ammunition av olika slag, gasmasker, pionjärmateriel, med mera. Den tunga kampen var för denna gång slut. Av trupperna hade den krävt de yttersta ansträngningar. En kort slummer på drivan var den enda vilan under en hel vecka men oupphörligt gengöd österifrån artilleriets hotfulla dån från löjtövara, där den avgörande striden om hela divisionens öde fördes. Den slutliga likvideringen av Lulati skulle frånrycka den inringade divisionen, dess ledning samt frigöra trupper för det östra avsnittet, där de så allvarligt behövdes. Av den stora Luella Hemotin återstod nu endast ett smalt, men väl befäst område på ömse sidor om vägen vid västra ändan av Sanajärvi. Enligt fångarnas uppgifter vistades den fientliga divisionens kommendör, generalmajor Gusevski, själv på detta område i sin starka, i tre underjordiska våningar byggda kommandokorsu. I samma i befunna sig därtill infanteriregementet 118 S- och fältartilleriregementet 86 S-kommendörer. Med största omsorg skrev man nu till förberedelserna för erövringen av denna sista stödjepunkt. Kapten Merol, som var kommendör för avdelta bataljon 14, fick i uppdrag att leda anfallet. Till sin disposition erhöll han fem gevärskompanier, det vill säga ett från varje bataljon samt till två kompanier under ledning av löjtnant Tariala och löjtnant Elsinen, båda utlånade av överste rapana. Min artillerikommendör, kapten Hirva, och chefen för operativa avdelning, en i min stab, kapten Lasila, besökte den 7,3 anfallsterrängen och rekognoserade i detalj alla dess möjligheter. I hur denna rekognosering utfördes krypande i snön stupade dock kapten Kahila för en fientlig kula medan han deltog i uppgörandet av planerna. Han hade helt nyligen utnämnts till kommendör för avdelta bataljon 12 och var känd som en oförskräckt och av sina män aktad officer. Den 9,3 blev kapten och koronen hans efterträdare. På basen av denna rekognosering beslöt kapten Murol sätta in anfallet västerifrån i vägens riktning. I enlighet härmed fördes de direkt skjutande kanonerna i ställning Också denna gång ledde den erfarne och skicklige kapten Lalayainen deras verksamhet. Han erhöll dessutom hjälp av löjtnant Kusellas batteri, 1, batteri snedstreck fältartilleriregementet 9, som flyttades från Kannas terrängen till Lulati. Ute i terrängen uppgjordes den 9. 10,3 under kapten Hirvas ledning ett eldschema för II snedsträck fältartilleriregementet 9. Sektionen skulle framför allt från sina täckta ställningar beskjuta inbrytningspunkten vid landsvägen. Också granatkastarna förberedde sig för anfallet under överinseende av den erfarna reservlöjtnant Chahari. Tidpunkten för anfallets igångsättande hade fastställts till den 12.3 klockan 19.30. Under hela den föregående dagen besköt det direkt skjutande artilleriet Ingales sju fältkanoner en habits som tagits av fienden och en pansarvärnskanon, fiendens korsur, varvid inemot en tusen granater förbrukades. Terrängen var tämligen flack, varför det var svårt att förstöra den i marken nedgrävda korsuna, av vilka ofta endast taket var synligt. Också fältartilleriet deltog i beskjutningen närmast för att fixera sina mål. De fientliga flygplanen, vilka riktade sina ettriga anfall främst mot kanonerna, ledde kanonaden. Ofta var de ända till 30 jaktplan uppe i luften, vilka ansatte trupperna med bomber och maskingevär. På anfallsdagens morgon inledde fältartilleriet sin förstörande eld och förbrukade före anfallet omkring 1300 granater. Det direkt skjutande artilleriet fortsatte förstörandet av korsurna och avsköt under dagens lopp cirka 1700 granater. Klockan 17 sköt då samtliga 14 granatkastare en eldkoncentration om 20 granater per pjäs. Omedelbart före anfallet intensifierades elden från samtliga vapen. Ett tiotal maskingevär anslöt då sig till kanonernas trumeld. I främsta linjen låg och tre kompanier, av vilka två söder om och ett norr om landsvägen. Trupperna satte sig punktligt och hurtigt i rörelse. Artilleriets eld skulle sedan förflyttas till sidorna av inbrytningspunkten. Inom kort öppnades dock framifrån en mördande eld. Det visade sig att omedelbart bakom den första korsuraden, i skydd för det direkt skjutande artilleriets eld, låg en annan rad av korsur, vilken var oskadd av artillerielden. I denna andra linje låg och även flera direkt skjutande kanoner, som spydde ut eld på nära håll. Dessutom skyddades linjen av ett tätt nät av hinder. Genom att krypa meter för meter lyckades man dock komma framåt samt ställvis också tränga in i fiendens ställningar. Från norr anföll en liten avdelning ur avdelta bataljon 14, under reserv Fänrik ledning, med den huvudsakliga uppgiften att binda fientliga styrkor. Det lyckades fanrik Keskinen att erövra omkring Rokorser samt att nå randen av ett kär i landsvägens närhet. Striden pågick hela natten utan att något avgörande nåddes. Då dagen grydde återkom och de ryska bomb och jaktplanen och ansatte häftigt våra ställningar och tältområden. Vid nio tiden kungjordes för trupperna att fientligheterna skulle inställas klockan elva. Till dess talade vapnen med oförminskad styrka sitt språk. Männen då att vi sannolikt redan följande natt skulle ha vunnit den avgörande segern, som Moskvafreden nu ryckte ifrån dem. Kampen krävde tunga offer. Under denna krigets sista natt LJÖT många av Kumos tappra försvarare hjälpte döden i trakterna omkring Lulati, bland andra stupade reservlöjtnanterna Elsinen och Kolomainen. Fiendens förluster vore gränslösa. En fånge berättade att samtliga officerare av kaptens grad och nedåt hade fallit. Manspillan enbart inom divisionsstaben uppgick till cirka 300 man, till skydd för den logotvänne bataljoner ur infanteriregementet 118. Resterna av hela detta regemente fördes efter fredslutet, jämte truppens materiell över till andra sidan gränsen i tio lastbilar. Kikingokji-avsnittet Innan vi ägnar oss åt de sista striderna i brännpunkten vid löytövara är det skäl att kasta en blick på händelsernas gång i riktningen Kikinkoshi samt ute på flyglarna. Så som redan tidigare nämnts lämnade fienden i anslutning till Dolins skidlöparbrigads framryckning en avdelning i Kikingkoshi-terrängen, där den också grävde ned sig. Jag gav order om att fördriva denna fiende och om förposternas framskjutande till Hukajoki. Denna uppgift gavs åt Bataljon 5, under vilken avdelning Kekkonen ställdes och den 17,2 förflyttades bataljonen till riktningen Kikinkoski. -chi. Spaningen utvisade att fienden låg i starka ställningar samt fortsatte sina befästningsarbeten. Den 19,2 på morgonen avancerade ungefär ett och halv kompani av partigängarbataljon bataljon 5, chef löjtnant runt Pythijärvi i avsikt att fördriva ryssarna från Kikingemi. Vår avdelning kom fram ända till fiendens korsur, vilkas erövring dock blev en övermäktig uppgift. Jag gav därför tillstånd att avbryta anfallet. För att spara trupper måste man nöja sig med att säkra denna front och med alla medel störa. Fiendens underhållsförbindelser Detta beslut påverkades även av händelserna i avsnittet Kusjovara-Koivu. På grund av dem förflyttades partigängar bataljonens tre. Kompani redan den 19,2 till Kesseli för att sedermera sammanslås med avdelning Volanen. Vår patrullverksamhet var synnerligen livlig under de närmaste dagarna och nätterna. Norr om Kikiniemi nedgjorde en av våra patruller den 23,2 på natten sex hästar och 20 fiender. Samma natt nedsköt en annan patrull 14 ryssar. Den ryktbara partigängaravdelningen Moilanen satte den 24,2 ut minor på fiendens underhållsväg ända fram till gränsen. Under de närmaste timmarna efter denna bedrift gick en trängkolon omfattande åtta hästar på minorna varvid kolonnen förstördes. Den duktiga partigängarchefen Gränssigenten Molanen stupade en av krigets sista dagar på en patrullfärd till andra sidan av gränsen. Nästa natt nedgjorde reservfenrik Fenric patrull på underhållsvägen två hästar och tjugo man. På detta sätt fortgick patrullverksamheten med framgång. Ett ständigt hot vilade över fiendens etapptrafik. Den 3 mars förflyttades återstoden av partigängarbataljonen 5 till Löjtövara. Vid kvar kvarblev den ursprungliga truppen, avdelning Kekkonen. Kekkonen, som för sina förtjänster hade befordrats till kapten, insjuknade allvarligt den 20,2 efter honom fungerade kaptenerna Custio, Arponen och Hirvonen såsom chefer i detta avsnitt, men än var av dem endast för en kortare tid. Infanteriregementet 65, kommendör, överstelöjtnant Mandelin, hade redan den 17,2 insjuknat och återvände icke mera till regementet. Majorerna Hemäläinen och Kaila övertog och kommandot efter honom. Ända till krigets slut är för HÖLL sig vår motståndare i Kikinemi lugnt. Den ryska styrkan uppgick till vidpass en bataljon. Händelserna på södra flygeln. Divisionens södra flygel säkrades som nämnt av lätta kompaniet Pytile. Kompaniets huvudstyrka låg vid vägen till Leksa i trakten av Tolkevägskäl. En Pluton befann sig väster om Jongrijärvi, där den utförde bevakningstjänst i riktning mot Sannajärvi och Sivakka. En annan Pluton låg i Teljuvara, omkring 15 kilometer söderut från den förstnämnda Plutonen och företog patrullfärder i gränsens riktning mot nordost ända fram till Kusijärvi. Från början av februari var fiendens patrullverksamhet livlig, särskilt i söder. Våra egna patruller fingo vara i rörelse natt och dag, och i ödemarken ägde många hårda träffningar rum. Kompaniets tre pluton deltog med ära i striderna vid Lulati 3. 8,3 och led svåra förluster. Från och med början av mars avdelade kompaniet en mindre styrka i Lemivara som skulle hindra fiendens rörelser i denna riktning. Denna avdelning råkade den 6,3 i strid med en övermäktig angripare. För en stund måste man vika undan bakåt, men snart återerövrade avdelningen det vaktställe som redan hade förlorats och försvarade det framgångsrikt ända till krigets slut. Händelserna på Norra flygeln i riktningen Somsalmi fanns det ytterligare en säkringsavdelning i Sumsa, cirka 20 kilometer nordost om Kumo KYR-KBI. Den hade till uppgift att spärra landsvägen samt patrullera i fiendens anfallsriktningar. I de vidsträckta ödemarkerna förmådde den inte effektivt hindra ryssarnas rörelser. Men det gällde framför allt att hålla fienden borta från vår egen underhållsväg. Till skydd för den uppsattes därför en särskild partigängaravdelning med Reserv Fänrik som chef och efter hans död leddes denna verksamhet av Reserv i e. Hara. Avdelningens patruller skidade varje dag längs det bevakningsspår som löpte cirka 5-10 kilometer norr om underhållsvägen. Om patrullen stötte på fientliga spår alarmerades avdelningen medels ljussignaler och en ny patrull sändes till undsättning. I mitten av februari fann fältväbel Liskos patrull främmande spår. Genom att följa dessa fick han känning med en rysk skidlöparpatrull, som emellertid drog sig till en husgrupp i närheten av Kangasjärvi. Emedan fienden var avsevärt starkare än vår patrull, kallades hjälp till platsen. Den duktige och oförskräckte krigspolisofficeren, Reservfänrik Martin Muona skyndade till platsen med sitt folk. Mot byggnaderna öppnades häftig eld och genom fönstren kastades in handgranater. Trots sin hopplösa situation gav sig ryssarna inte. Kampen varade i tio timmar, ända tills den sista fienden hade stupat. Redan i stridens början stupade Fenrik Muona och något senare även den tappre patrullchefen Fältväbel Lisko. Ytterligare tre man följde sina ledare i döden. Den förintade patrullen omfattade 49 man, samtliga utomordentligt utrustade gränsvakssoldater. Också en kvinna fanns med i denna trupp. Några dagar senare lyckades en omkring 30 man stark patrull taga sig fram till Untujärvis södra strand i närheten av Tikala gård. Vår patrull, som följde spåren, kallade på undsättning vilken även sändes med lastbilar. I en hård strid nedgjordes största delen av fienderna, av vilka dock en del i skydd av mörkret lyckades fly över Ontojärvi. En tredje patrull tog upp förföljelsen av dem. Det lyckades patrullen att inringa ryssarna i en bastu, där de mötte sitt öde. Även denna fientliga patrull var utomordentligt utrustad. Den leddes av tvänne officerare, och bestod av minst lika goda skidlöpare som finnarna. Av en stupad officers karta samt av patrullens utrustning framgick det att dess uppgift var att förstöra terva som låg ungefär 4 kilometer väster om platsen för denna strid. Tack vare dessa säkerhetsåtgärder lyckades man i det stora hela avvärja ryssarnas försök att via de blottade flankerna störa våra förbindelser. På de långa räderna krävdes framför allt av patrullmännen de yttersta ansträngningar, men i lika hög grad fordrades mod att attackera motståndaren hurudana styrkeförhållandena än voro. Våra män skötte sin uppgift med heder. Striderna vid Löjtövara. Anfall och motanfall 3, 5,3. Vi lämnade major Hyvärinens hjältemodiga trupper då försvaret av i linjen bröt samman den 3 mars. Vid Löjtövara låg vid denna tidpunkt under kapten Schönbergs kommando delar av tre bataljons nedsträck infanteriregementet 65 huvudstyrkan, hade under de senaste dagarna flyttats till Kusyuki, och dit ilade nu på order av överstelöjtnant Mäkinimi kapten Salomis lilla, decimerade bataljon, tre bataljon nedsträck infanteriregementet 25 från Silmelampi. Med dessas hjälp ordnade nu major Hyverinen försvaret av lötevaraställningen i detta kritiska skede. Fara förelåg att de ryska anfallsmassorna hack i häl på våra från Kusiuki retirerande trupper skulle tränga in genom våra linjer innan försvaret hade hunnit stabiliseras. I skydd av mörkret lyckades också delar av dem komma in genom obesatta frontpunkter på västra sidan av Löjtövara. Öppningarna täpptes dock snart och de ryska styrkor, som brutit sig in, förintades. Samtidigt som fienden med åtminstone tvenne regementen anföll från Kusuyuki västerut, försökte en betydande styrka taga sig framåt norr om Kylmejärvi. Löjtnant Volanens och major Kavas i bataljons nedsträck infanteriregementet 27 beprövade ödemarkskrigare satte dock stopp för dessa strävanden. På aftonen oss sig ryssarna tillbaka till sina utgångsställningar inemot 100 stupade lämnades kvar i den vintriga skogen. Det ryska trycket vid löjtövara lättade först klockan 23. I ställningarna låg då i centern och till höger på ömsesidor sidor om vägen, två bataljons nedsträck infanteriregementet 65, som säkrade på högra flygeln ända fram till Löjtöjervi strand. På vänstra flygeln låg tre bataljons nedsträck infanteriregementet 25, vars ställningar i norr sträckte sig ända till Kylmejärvi. Bataljonen hade fått kompani Hankju tillbaka, hur det numera omfattade endast 25 man. Också återstoden av kompani vinkvist. tre bataljons Snedsträck infanterregementet 65, ställdes på aftonen till kapten Salon Mies förfogande. Norr om Kylmejärvi kvarstannade fortfarande i bataljons snedsträck infanterregementet 27, medan lätta kompaniet Volanen låg i Kuivu ur den förstnämnda enheten förflyttades ännu samma natt kompani Lisananti till Löjtövara såsom förstärkning åt 7. Kompani snedsträck infanteriregementet 25. Lätta kompaniet från Essen hade i enlighet med order förflyttat sig till löjtövarvis östra strand, för att där hindra ryssarnas eventuella försök att i denna riktning kringgå våra ställningar. På grund av det allvarliga läget ställde jag partigängarbataljon 5, som hade två kompanier styrka, till överstelöjtnant Mäkinjemis förfogande. Jag gav order om att inställa försöken att erövra Lusso samt att en så stark bataljon som möjligt skulle koncentreras vid Silmelampi för ett motanfall. Under aftonens lopp samlades här sammanlagt omkring fyra kompanier med en total styrka på 350 man. Denna bataljon underställdes major Hemmelinens kommando med uppgift att i gryningen göra ett flankanfall mot en fiende som nu stod framför löjtövare. Så som bataljonens flankskydd till höger skulle sju. Kompani snedsträck infanteriregementet 25 framrycka i bredd med bataljon Hämäläinen. Samtidigt skulle kapten Sjönberg anfalla i frontens riktning söder om landsvägen. På grund av olika förseningar kom bataljonens anfall igång först klockan 7.30. Då befann sig 7. Kompanis nedsträck infanteriregementet 25, som ryckte fram på högra flygen, redan i strid med fienden Kompaniet, hade nämligen under Reserv Juvonens ledning gått till anfall på utsatt tid. Först vid 8.30-tiden fick Juvonen förbindelse med bataljonen som efter strid med olika fientliga avdelningar hade nått i jämnhöjd med hans kompani. Flera fientliga nästen förstördes och ett flertal maskingevär och miniatyrkastare erövrades. Under tiden hade fienden gått till anfall också längs Kylmejärvis södra strand och lyckades därvid driva försvararna omkring 500 meter bakåt. Kapten Salon sände sin reserv omkring två grupper för att återställa läget. Också i Kapten Salomis center vacklade fronten. På högra flygeln ringde Kapten Schönbergs kompanier till anfall vid niotiden. De lyckades fördriva de närmast framförställningarna varande fienderna samt erövra flera maskingevär. Den avverkade distansen var omkring 300 meter. Mitt på dagen gick fienden åter till motanfall med understöd av artilleriet i landsvägens riktning. Läget föreföll hotfullt. Löjtnant von Essen fick order att anfalla denna fiendes flank från löjtöjärvi Han gick raskt till verket och överraskade fullständigt en fientlig formation på 300 400 man nordost om sjön. På valplatsen kvarlämnades över 100 stupade medan de övriga flydde. Tack vare denna motstöt lättades trycket i landsvägens riktning i hög grad. På eftermiddagen tog oss samtliga förlorade punkter tillbaka. Efter förmåga förstärkte man de svagaste punkterna. Bataljon Salomis avsnitt, som över hela linjen var beväxt med skog och saknade skjutfält för maskingevären, försvarades fortfarande av några von utan djup och hinder. Kapten Salomis själv sårades då hans korsur rasade samman i granatregnet. Han efterträddes av jägarkapten Kokila. Dagen hade varit särdeles kritisk. De talrika inbrytningarna längs hela fronten visade att vi varit synnerligen nära ett fullständigt genombrott. Våra egna motanfall förhindrade detta. Major Hyverinen hade återfört sitt befäl med beundransvärt lugn och styrka. Liksom vid Kuzyuki visade våra trötta och decimerade trupper en ödmjuk och gränslös trohet. Natten till den 5 mars försökte fienden med svaga styrkor vid två tiden tränga in i våra ställningar vid landsvägen, men slogs tillbaka. I övrigt var natten jämförelsevis lugn. Tidigt på morgonen företog major Hämäläinen med omkring 200 man ett begränsat motanfall från Kylmejärvi söderut. Avdelningen gick oförskräckt löst på ryssarna och nedgjorde omkring 100 fiender. Krigsbytet var rikligt och motståndarens planer omintetgjordes. Också lätta avdelningen von Essen gjorde en attack i samma riktning som förra gången, men mötte nu en fiende i fältbefästa ställningar. von Essen blev därför tvungen att kringgå dessa och åsamkade ryssarnas svåra förluster i landsvägens närhet. På förmiddagen anföll fienden inte, utan grupperade av allt att döma sina trupper för nya angrepp. Artilleriet var dock i livlig verksamhet. På eftermiddagen inleddes ett kraftigt anfall längs hela fronten, mellan Landsvägen och Kylmejärvi. Mindre inbrytningar uppstod då även denna gång, men efter omkring två timmars kamp lyckades man återställa läget. Fienden tillfogades i detta anfall svåra förluster. Också på flyglarna iakttogås fientliga rörelser. Genom ödemarkerna framryckte nämligen en fientlig avdelning emot Losso och lyckades fördriva våra svaga säkringsstyrkor i denna riktning. Samtidigt sökte sig ett skidlöpardetagement norr om Kylmejärvi västerut. Trots våra små resurser avvärjdes dock dessa försök. Fienden hade stort FÖRFONG av löjtnant von Essens lilla avdelning på Löjtöjervis östra strand. I skymningen gjorde ryssarna ett angrepp mot dess ställningar. En häftig strid rasade i tre timmars tid. Utan att ha kommit någon vart grävde fienden med sig framför von Essens linjer. På aftonen beordrade jag överste löjtnant Mäkinemi att även i fortsättningen hålla en stötgrupp på 200 man i beredskap för eventuella motanfall. Återstoden av partigängarbataljon 5 ställdes till hans förfogande, varför bataljonen åter var samlad. Vid lösjordes lösgjordes därtill två plutoner. Också kapten Airimo förflyttades jämte sin stab till löjtövara och ställdes till major Jyvernens förfogande. Nästa dag avlöstes de kompanier som hade stått under kapten Schönbergs kommando. Istället för dem insattes nu kapten Eilymus Bataljon, till vilken fogades kompani Halo 4, kompani Snedsträck infanteriregementet 27, samt en pluton uravd. Bar 14. Striden blir allt häftigare. Natten hade varit lugn. Dess stillhet stördes endast av bilkolonnernas oavbrutna surrande på andra sidan. Klockan sju började artilleriet skjuta och redan efter en timme hade elden tilltagit i häftighet. En våldsam artillerikoncentration riktades emot oss. Vid rotiden sattes det fientliga infanteriet in i landsvägens riktning. Här hade vi våra bästa ställningar och goda skjutfält varför vårt infanteri utan möda avvärjde alla försök att bryta linjen. En stridsvagn besköt våra ställningar. Den höll stock på avstånd av stockhinder och vår pansarvärnskanon. Något senare inleddes ett kraftigt anfall söder om Kylmyjärvi, där kompani Kärkäs höll fronten. Det första angreppet kastades utan svårigheter tillbaka. Vårt eget artilleri kunde tack vare sin säkra eld notera flera träffar mitt i fientliga formationer. Klockan 12 blev den ryska artilleri och granatkastarelden ännu intensivare och en fruktansvärd trumeld sattes in. Granatkastarna hade flyttats fram ända till första linjen så att träffsäkerheten kunde ökas. Trots den målniga väderleken kretsade ett tiotal jaktplan i luften och besköt och vira trupper och underhållsvägen, som var fullständigt oanvändbar under den ljusa delen av dygnet. Klockan 12.30 gjorde ryssarna ett anfall mot tre bataljons nedsträck infanteriregementet 2S avsnitt mellan landsvägen och Kylmejärvi. Hårdast var trycket dock söder om Kylmejärvi, där kompani Kärkäs pressades bakåt. Major Hyverinen sände ett av partigängarbataljonens kompanier, Kilpi, för att göra ett motanfall. En förtvivlad närstrid mitt inne bland fiendens trupper uppstod, omkring 150 ryssar nedgjordes och fyra maskingevär togos som krigsbyte. Den gamla frontlinjen återställdes och fronten förstärktes med kompani Kilpi. Ännu klockan 16 förnyades fiendens anfall på samma avsnitt. Angreppet avvärjdes efter otroliga ansträngningar i en flera timmar lång strid. På eftermiddagen attackerade ryssarna utmed hela fronten för att finna några svaga punkter. Dessa anfall avvärjdes dock. Klockan 17 försökte fienden efter hård artillerield åstadkomma ett genombrott i landsvägens riktning. Den ena anfallsvågen efter den andra stormade an. Fronten sviktade ej. Landsvägen försvarades av reservlöjtnant Hankyos Kainugossar, vilka nu liksom under hela kriget visade ett beundransvärt mod. För att hjälpa upp situationen företog von Essens patruller tvenne anfall mot angriparnas flank och åsamkade dem kännbara förluster. Avdelningens huvudstyrka stred hela dagen i sina ställningar, vilka häftigt ansattes av fienden. Först vid 22-tiden mattades dagens hårda strider av. Natten till den 7 mars FÖRFLÖT åter lugnt. Mycken vila kunde dock inte unnas männen, ty dagens skador måste repareras. Också truppernas underhåll försiggick nattetid. Det var fullständigt omöjligt att vid dagsljus röra sig på underhållsvägen. Endast de sårade drogos även på dagarna i pulkor till förbandsplatsen. Dagens artillerield började vid åtta tiden och var lika obönhörligt hård som den föregående dagen. Inom kort anföll åter det fientliga infanteriet omedelbart norr om landsvägen samt även vid Kylmejärvis södra strand. Här befann sig delar av partigängarbataljonen vilkas chef, reserv Fänrik Nikilä sårades dödligt. Fienden hade blivit försiktig. Ryssarna rörde sig inne längre upprätta, utan kröpo fram i snön. Läget föreföll flera gånger synnerligen hotfullt, särskilt vid landsvägen, där major Hyverinen höll en pluton i beredskap för den händelse att ett genombrott skulle inträffa. Samtliga anfall avvärjdes dock, mot von Essens ställningar på Löjtöjervis östra strand riktades under dagens lopp flera allvarliga angrepp. Ryssarna stormade åtminstone tio gånger och lyckades i aftonmörkret komma fram ända till tältområdet, varifrån de dock fördrev oss av en hjälpstyrka som sänds hit av kapten Sivonen. Striden pågick till midnatt. Samtidigt rörde sig en skidlöparavdelning i ödemarken cirka fyra kilometer söder om Löjtöjärvi, men återvände dock på kvällen. För att få färska trupper till Löjtövara lät jag på aftonen förflytta tre bataljons nedsträck infanteriregementet 65, som smultit ihop till en obetydlig trupp. Den avlöste bataljon Sivonen vid bevakningen av Motin i Kannas, medan Sivonens bataljon, som ännu hade ett visst stridsvärde, fördes till Löjtövara. Överstelöjtnant Mäkinjemi, som burit en tung börda under hela kriget, reste på en kort permission. Som hans ställföreträdare under den sista krigsveckan fungerade överstelöjtnant Ilomäki. Den 8 mars var fienden i rörelse framför våra ställningar redan från klockan tre på morgonen. Med pansarsköldar såsom bröstvärn framför sig försökte ryssarna att krypande ansätta våra gossar. Vid sextiden uppstod omedelbart norr om landsvägen en liten inbrytning och vår pansarvärnskanon råkade i fiendens händer. Efter ett rast motanfall kastades ryssarna vid sjutiden tillbaka och kanonen räddades. Vid samma tidpunkt inledde artilleriet sin verksamhet. Utan att för ett ögonblick försvagas fortfor infanteriets tryck längs hela fronten, mellan landsvägen och Kylmejärvi. Vid pass klockan 15 bröt sig fienden in i partigängarbataljonens ställningar söder om Kylmejärvi. Ett motanfall kastade dock ryssarna tillbaka. På aftonen uppstod ånyo samma läge. Ungefär klockan 20 visade sig tre stridsvagnar på vägen framför våra förhuggningar. Bakom dem följde några pionjärer, vilka försökte rasera hindren. Detta uppsåt förhindrades med eld. Efter några timmars skjutande avlägsnade sig vagnarna. På vår högra flygel fick von Essens avdelning att motstå häftiga anfall. Avdelningen avvärjde dem alla efter att ha erhållit en smula förstärkning av kapten Sivonen. Av hans bataljon hade nu sex. Kompanis nedsträck infanteriregementet 26, Segerstråle, nått fram väster om Löjtövara. Detta kompani skossar Voro hela dagen med alla motanfall. Följande natt kröp fiendens infanteri igen fram till våra ställningar. Trycket var hårdast på Kylmejärvis södra strand. Trots en veckas strider utan någon som helst sömn voro våra män vaksamma. Omedelbart efter klockan sju började artillerielden, denna gång fruktansvärdare än någonsin tidigare. Tidvis regnade det omkring 200 granater i minuten. Otaliga jaktplan kompletterade med sina maskingevärde och hyggliga larmet. Bombplanen sådde sina bomber över oss. Samtliga telefonförbindelser trasades sönder, men de trogna stridsordonanserna bur och oförskräckt order och rapporter genom storregnet. Mitt på dagen gjorde det fientliga artilleriet en timmes uppehåll för att sedan fortsätta beskjutningen med samma intensitet ända till aftonen. Infanteriet pressade efter klockan 13 hårt på söder om Kylmejärvi. Ryssarna bur och rena snödräkter. Också denna gång kröp de fram i snön skyddade av stålsköldar. Genom flankhäld fingo vi städse bukt på de främsta fienderna alldeles invid våra ställningar. Vid 17-tiden lyckades ryssarna i skydd av granatkastareld tränga in i våra ställningar norr om landsvägen. Kapten Sivonens reserv kastade också den här gången fienderna tillbaka. Under dagens lopp anföll fienden även mot von Essens ställningar, senare på aftonen till och med ganska häftigt. Också denna gång sändes hjälp av kapten Sivonen. Ryssarna led då svåra förluster, då delar av von Essens avdelning företog och ett anfall i fiendens rygg. På natten avlöstes i första linjen de kompanier som utstått det hårdaste trycket och i deras ställe flyttades kompani Stråle ur kapten Sivonens bataljon. För motanfallen behöll kapten Sivonen 5. Kompani nedsträck infanterregementet 27, som på dagen anlänt från Cannes. Natten till den 10 mars var sällsynt lugn. Endast nu och då sköt ryska artilleriet, varvid elden huvudsakligen riktades mot underhållsvägen till kärnkärnan där trafiken nattetid var livlig. På morgonen inleddes beskjutningen redan vid sextiden. Infanteriet gick först på eftermiddagen till anfall, främst på landsvägens norra sida, där kompani Stråle låg i ställning. Före anfallet koncentrerade artilleriet sin eld mot kompaniets avsnitt och åstadkom svåra förluster. Mången punkt blev nu utan försvarare. Sålunda lyckades det fienden att tränga ända fram till bostadskorsurna, omkring vilka striden stod som hårdast. Männen försvarade segt sina korsor och besköt då från dörröppningarna fienden med alla vapen. Ryssarna försökte nu taga korsurna med handgranater, men våra gossar lyckades i allmänhet i tid slänga dem tillbaka. Under detta skede av kampen stupade bland andra den unge och raske reserv Fänrik som hade utmärkt sig i talrika strider. På kvällen fördrevos ryssarna från korsområdet, och de gamla ställningarna återtogs till största delen. Motanfallet utfördes sent på aftonen av Reserve Lutonen, med en avdelning, till vilken hörde män ur tre bataljons snedsträck Infanteriregementet 25 och tre bataljons nedsträck Infanteriregementet 27. Denna trupp avancerade oförskräckt från den ena granatgropen till den andra och fördrev eller stack ner fienderna med bajonetterna. 71 stupade ryssar lämnades kvar på platsen. Krigsbytet var rikligt, bland annat tog togos fem maskingevär. Aven till höger, på Löjtöjervis strand, anföll fienden från Essens ställningar. Fientliga patruller rörde sig också längre söderut och försökte taga sig fram i våra truppers rygg. De ansattes dock såväl från Löjtövara som från Losso. På natten avlöstes åter några av kompanierna i första linjen. Den hårt prövade tre bataljons Infanteriregementet 25 drogs bakom ställningarna och istället kom två bataljons Infanteriregementet 65, som hade förstärkts med flera mindre enheter. Under hela natten fortsatte striderna. Tidigt på morgonen började ryssarnas kanoner och granatkastare sin hårda eld, som denna dag främst riktade sig mot den egentliga första linjen. Vårt eget artilleri besköt, såsom under de föregående dagarna, fiendens formationer med gott resultat. På Kylmejervis strand kunde man iakttaga fientliga korsur och arbetsgrupper, vilka byggde nya nästen. Mot dessa mål riktades vår eld med det resultatet att omkring 100 fiender skyndsamt oss sig österut. Vi ledde dock brist på ammunition och de gamla slitna pjäserna råkade ideligen i olag. Våra egna granatkastare, vilka uppgick till innemot 20 stycken, stödde troget infanteriet. På eftermiddagen uppenbarade sig åter några stridsvagnar på landsvägen. De började släpa bort sönderskjutna bilar och tanks, vilka nu hindrade stridsvagnarna att fritt röra sig. Senare kom de ända fram till våra förhuggningar och och häftigt våra linjer. Vår egen pansarvärnskanon hade kort förut gått sönder och man hade inte hunnit föra fram en ny. Under sådana omständigheter lyckades det fienden att på kvällen bryta sönder vår förhuggning. Våra tappra pionjärer och dock reparera den innan stridsvagnarna vågade köra igenom. Under hela dagen utförde fienden i spaningssyfte smärre anfall. Öster om Löjtöjärvi fortsattes emellertid ryssarnas häftiga angrepp mot von Essens ställningar. Jaktplansflockarna understödde dessa anfall. Det lyckades några fientliga avdelningar att i söder kringgå ställningarna samt avancera i riktningen ukombara, där de ansattes av kapten Sivonens patruller. Sålunda överraskade Sergeant Mäkinen med två grupper en rastande fientlig styrka och åsamkade den stora förluster. Fienden var betydligt överlägsen. Sedan ryssarna vaknat ur sin förvåning, försökte de inringa vår patrull, som nu måste retirera. Kapten Sivonen sände undsättning till platsen. Följande natt anföll man med förenade krafter den vid Eldar lägrade fientliga avdelningen och tillfogade den betydande förluster. Natten till den 12 mars fortsatte infanteriets eld utan uppehåll. Längs hela fronten rörde sig krypande fientliga patruller. Men ryssarna anföll och inte. Tidigt på morgonen vidtog åter den hårda artillerielden. Den riktades mot första linjen, underhållsvägen och punkter där reserverna och kommandoplatserna antogs vara belägna. Sedan beskjutningen inlätts avbröt oss genast alla telefonförbindelser, vilket ju även inträffat föregående dag. Linjepatrullerna gjorde vad de kunde, men det var redan onödigt att försöka reparera ledningarna. De ging ju omedelbart sönder på nytt. Stridsordonanserna fick ju återvisa vad de dude till. En granat begrov stridsordonansen Korpral, korp i djupt i snön men där kröp pojken fram i alla fall och fortsatte sin färd. En ny granat trasade sönder hans skidor, men han kunde ju klara sig till fots. Orden skulle till varje pris föras till sin bestämmelseort. Med understöd av två stridsvagnar gick fienden efter klockan 11 till anfall i landsvägens riktning. Efter den våldsamma artillerielden hade leden glesnat. I ett kritiskt ögonblick då ett genombrott hotade, skyndade en Pluton ur bataljon Sivonen till hjälp. Vår pansarvärnskanon förstörde en stridsvagn och skadade en annan. Situationen var räddad. Samtidigt satte ryssarna in ungefär en bataljon mot von Essens ställningar. Pluton härva sändes till undsättning. Klockan 15 visade sig åtta tanks på löjtöjervis is. De besköt till en början kapten Ayrimos högra flygel, men vände därefter ut på sjön i riktning mot von Essens ställningar och stannade på 200 meters avstånd från stranden framför von Essens vänstra flygel. Här hade vi inga pansarvärnsvapen. Det gällde att försöka med granatkastarna. Några i hastig följd avskjutna grupper träffade mitt ibland stridsvagnarna. Dessa avlägsnade sig snabbt till sjöns nordöstra strand. Två vagnar stannade i skydd av en udde för att avvakta ett nytt tillfälle. Med tillhjälp av den undsättande styrkan avvärjde från Essen fiendens frontanfall, men ryssarna grävde ner sig rakt framför fronten. Den fientliga avdelning, som rörde sig på den södra flygen, kastades tillbaka så att den kom i höjd med den ryska frontlinjen. Pluton var stannade kvar som förstärkning åt von Essen. På natten hämtades ett pansarvärnsgevär till platsen. Nu kunde man med något större trygghet vänta på att stridsvagnarna Ånyo skulle visa sig på isen. Framför löjtnant Volanen hade fiender visat sig redan i flera dagars tid nordost om fältvakten i Kuivu. Dessa ansattes på åtgärd av löjtnant Volanen och lika så från kikinkoshi avsnittet Det konstaterades att fienden i ödemarken hade byggt åt sig en stark stödjepunkt som skyddades av taggtrådshinder. Lätta kompaniet Volanen fick till uppgift att bevaka denna. Fiendens verksamhet i luften var synnerligen livlig under hela dagen. Jaktplanen ansatte överallt våra trupper. Bombplanen sökte staber och kommandoplatser. Också min stab var föremål för deras uppmärksamhet. Ett jaktplan ritade i luften en svart ring ovanför staben såsom vägledning för bombarna, men av någon obegriplig anledning vände dessa åt annat håll. Under krigets sista veckor flög de ryska planen även nattetid och besköt då vår underhållsväg ända upp till Sotkamo. De nattliga bombardemangen av bakomliggande bosättningscentra hörde till det normala programmet. De skador som sålunda uppstod då i ryggen på mina trupper vore jämförelsevis obetydliga. En tung förlust för mina trupper och mig personligen utgjorde min raske intendent kapten Kalervos död under ett bombardemang. Moskvafreden. På morgonen den 3 mars uppnådde den fientliga artillerielden en för oss hittills okänd intensitet och riktade sig framför allt mot våra ställningar på ömsesidor om landsvägen. Den inleddes redan klockan fem. Jaktplanens våldsamma attacker endast ökade helvetesstämningen. Vid sju-tiden uppenbarade sig stridsvagnarna åter på löjtöirvis is. Under nattens lopp hade vi i alla fall lyckats få en pansarvärnskanon i ställning på sjöns norra strand. Då en fullträff nu förstörde en stridsvagn skyndade de övriga sig bort. Inom kort sattes infanteriet in längs hela fronten. Häftigast rasade striden på von Essens flygel. Här lyckades fienden åter kringgå ställningarna söderifrån. Den säkringsavdelning som låg här kämpade hjältemodigt nästan till sista man och förintade 120 fiender. Åter fick kapten Sivonen lov att sända en Pluton till undsättning. Avsikten var att sätta in den i ett motanfall. Vi hunno dock icke fullfölja detta uppsåt förrän fientligheterna avbröt oss klockan 11. Min stab nåddes klockan 7 och 30 av meddelandet om att fred slutits. Villkoren vore än så länge okända. Enligt avtalet skulle fientligheterna inställas klockan 11. Till löjtövara nådde budskapet klockan 9.30 och trettio och till von Essen först något över klockan 11. Trots fiendens oerhörda övermakt hade framfronten hållit. Också i fortsättningen skulle vi ha uthärdat trycket. Den stunden närmade sig redan, då lulatning belägrare, efter slutfört värv, hade kunnat skynda till sina kamraters hjälp. De övriga inringade i ringo. Efter 45 dygn i GNS belägring trots tillförseln genom luften en säker förintelse till mötes. Den analkande menförestiden skulle ha förorsakat fienden gränslösa svårigheter. Ett tungt krig hade avslutats. Framför oss låg Moskva-freden vars förpliktelser fyllde sinnena med bitterhet. Jag läste ur de härdade männens blickar väl sorg och smärta, men aldrig förtvivlan. Utan att svikta hade man också förut fått utstå hårda prövningar. Men man hade alltid förlitat sig på att en ny dag skulle komma då allting förändrades. Och så gjorde man även nu. Mina gamla regementen infanteriregementet 27 och infanteriregementet 65 hade varit med mig redan i de segerrika men tunga striderna i Somsalmi. Nu hade de ånyo visat vad en finne förmår då fosterlandet är i fara. Vid deras sida kämpade de tappra JR-25, lika så de sega och oförskräckta Kainé-bataljonerna och alla andra trupper i Kumo. Ödmjukt utförde de sitt värv i trohet mot fosterjorden. Dyrbart blod hade gjutits i Kumos ödemarker, stort mod visats för fosterlandet.